Ja, god morgon, god morgon, god morgon. Välkomna till den andra dagen utav Summit Racing Equipment Internationals på Tierp Arena 2026. Igår var ju en dag helt och hållet dedikerad till vad vi kallar för sportsmanklasserna, EDRC-klasserna. Idag kommer vi att blanda upp med lite Europamästerskapsklasser, lite FIA-klasser, lite FIM-klasser. Men det här är, om inte jag misstar mig nu, så blir det här alltså den fjärde kvalrundan för Superstock som vi bevittnar just nu. Där faktiskt samma team är kvaletta och kvaltvåa. Två olika chaufförer. Lasse Bodén kvaletta, Lasse Nyberg kvaltvåa. FE-blockare. Sebastian Johansson har vi där framme nu, vänsterspår, och Leo Jansson med den här Mercury-kometen. Verkligen en udda bil. När vi åker Superstock blir bilen inklassad efter de klassade hästkrafterna på motorn och hur mycket bilen väger, så hamnar man i en viktklass. Och då jagar vi ett index, en förutbestämd tid som finns i den klassen. Vi ska åka så mycket vi kan under index, så Lasse Bodén och Lasse Nyberg var de som lyckades mest med det. Över en sekund under index. När vi har Amanda Holmqvist med Pontiac Firebird på vänstersidan, Arto Solopoisto som inte får iväg sin Pontiac som det brukar se ut. Nej, han åkte ändå en sekund under sitt index igår. Ja. 10-20 på 11-20. Så att, Arto brukar vara uppe i toppen på det hela. Vad gjorde Amanda den här svängen då? Har ett index på 11,4 och åkte 10,62. Ja, det är 0,8 under. Det här är liksom, har vi alla inne under index nu? För det är ju... Bläddrar du ner till 30 där? Just det, här har vi inte hur mycket de är under. Nej, vi får släppa den biten. Tony Åberg åker Camaro-cabben. Thomas Paulsson Chevanovan 29 respektive 23. En bra bit ner i kvallistan än så länge. Mm, 11,36 för Thomas Paulsson i högerbanan med Novan. Och det där var väl en förbättring på bägge två, va? Plockade det upp dem någonting? Ja, vi får skärpa upp oss på att hinna med när det byter. Johan Stam är det dock i vänsterspår. Så vi brukar det ganska långt upp. Kval 15 just nu. Jörgen Lindgren med den här underbara 62 Bel Airen. Som dessutom åker manuellt växlat. Stor tung bil, ganska liten maskin. Manuellt växlat. Har gjort det nästan så... Johan Stam så högt upp och Jörgen slår bort Jörgen Julle Lindgren slår loss däcken ordentligt utifrån startlinjen. Men jag tänker, så där ska man ju starta dagen som Johan Stam gör. Det ska man definitivt göra. Åker nu alltså en 10.59 och hade igår en 10.66. Va? 10.66 nu. Har åkt 10.59. 10.59, ja. Men det var vackert. Det var vackert när han lämnade. Starka stillpoäng. Yri Valjus har alltid i vänsterspår alltid varit AMC-trogen. Med olika Rambler-modeller och AMXer och grejer. Lasse Bodén, kvalettan alltså, manuellt växlat i högerspåret i sin Ford Fairlane. Men FE åkte igår 10.34 till kvaletta positionen. Ingen förbättring på Yri Valjus och Lasse Bodén inte någonting, ungefär en 10-del långsammare än igår. Tommy Leindal i högerbanan. Sin Duster från 73. Har gått från
många klasser, men bland annat framgångsrik i Pro-stock för ett antal år sedan. Nu åker han stock, superstock, och vi kommer att få se mer av det nästa säsong, men det kan vi ta senare. Kjell Eriksson är det som åker Dodge Darten på vänstersidan, kval 7 just nu. Tommy hittar vi på en 16:e plats. Han har alltså åkt 11.05 på sitt 11.85, så 8 tiondelar ger en 16:e plats. Det talar lite om hur tajt det här är. 10.69 går det, ungefär en tiondel långsammare för Eriksson. Leindal 2 tiondelar långsammare. Ja. För mycket frukost. För mycket frukost. Det är ju faktiskt, så kan man på framförallt stock, superstock, verkligen se hur vädret är just nu. De här är ju väldigt beroende. Det finns inte så mycket möjligheter att liksom kompensera för väder. Det är ju inga overdrives, det är ju inga kompressorer, ingenting sånt. Än så länge i den här klassen. Fredrik Frisberg, den underbara sportfjuren på vänstra sidan. Per Fragerström från Näsviken. Kval 9 just nu. Ingen bättring för Frisberg i vänster. Nej, och ingen förbättring heller på Per Fagerström, som jag faktiskt trodde, för jag var och pratade lite grann med gänget igår, och han trodde nog att han visste lite grann som skulle kunna plocka, men det gjorde han inte. Du hittade rätt i depån till slut igår alltså? Ja, jag gjorde det. Depån är stor. Ja, det är ja. Torbjörn Lås har också funnits i superstockklassen och vi går tillbaks ett antal år. Henry Jalava, högerbanan. Med Camaro. En Camaro klassade D-stock. Ja då, ingen bättring höger. Vi har en tapp på vänstern också, alltså lite grann. Det går lite långsammare idag. Så jag tror, om jag får gissa, så har vi de som förbättrar nu. De har hittat något liksom verkligt fel på bilen. Men de som har legat och åkt ganska på sin gräns och fått allt att funka, de har aningen sämre väderförutsättningar nu på morgonen här. Ari Körke, högerbanan. Just nu kval 12 med en tid på 9.14. Och Bosse Ragnebro då tillbaka bakom ratten. Han har ju funnits med mycket inom dragracing på olika sätt. Men nu tillbaka bakom ratten i en stock superstocker. En stockbil, F-stock, och titta så fint de lämnar. Jag är så svag för framhjulslyftande stockers. Det ser så odramatiskt ut också, rakt och fint. Mycket snyggt. Där får vi en bättring faktiskt för Ari Körke, högerbanan. Ja, ingen förbättring dock på Bosse Ragnebro. Ställer det till något i listan? Ja, Körke nu upp på en 11:e kvalplats. Mattias Färm är det med Mustangen. Venom Mustangen. En superstockbil. Klassad i G, alltså en hyfsat liten maskin i den. Eller rättare sagt klassat lågt i hästkrafter. Den behöver inte vara så liten, men det är... I högerbanan ser vi Anders Åhlén, sin Firebird. Vad långt, vad länge han gick på slangen. Mattias Färm där. Kan han bättra sig också då? Nej, saknas 600-ringar. Och hade vi på andra sidan också ett litet tapp på 500-ringar på bägge två de där. Vi har vinnaren från förra Superstock-tävlingen på vänstersidan, Anders Lind med Pontiac GTO'n. Pia Lindström uppifrån norr, från Umeå. Jag har genom åren märkt ett litet mönster med PA, att han brukar inte åka så fort i början, men liksom hittar rätt och kan vara riktigt snabb på slutet. Ja, den här farträdslan går över lördagen.
Här då har vi, han repeterar nästan Anders Lind i vänsterbanan. Det var ett par hundringar långsammare än vad det var igår. Men än så länge alltså inga revolutionerande förändringar i superstocklistan. Fortfarande Lasse Bodén kvaletta och Lasse Nyberg kval 2. Kjell Gisslar i högerbanan från Rättvik. Just nu kval 25 med 9,87. Och Björn Bondesson. Också en kille som har funnits så många år i superstockklassen och har vunnit så mycket. Just nu kval 3 med den röda Chevellen. Och Gisslar får jobba och åker någon meter extra när han rätar upp det där. Jag tittar på vad Bondesson gör. Har en 10.13 från igår. Stannar klockorna på 10.18 nu. 500 bort där någonstans. Gisslar där i högerbanan 9.98 med 450 meter. Han fick styra upp ordentligt där efter jullyftet. Kval 2 sist ut i klassen stock superstock. Lasse Nyberg. Och nu har vi dessutom chansen att höra en manuellt växlad stockbil. Lyssna på växlingarna. Lyssna när Lasse Klutsch Nyberg jobbar igenom den manuella lådan. Det är underbart. Det är helt underbart att höra. Han har 10.05 från igår med sig. Åker nu 10.12. Ja, okej, det stämmer ganska väl. Så att, som sagt, when leaving stock superstock for the fourth round, Lasse Bodén is number 1. Klutsch Nyberg is second and third was, well, we have to leave that. Yeah. När vi då går över på streetklassen, där vi har ett fast breakout på 8,60. Och det är den här klassen som var lite klen på första tävlingen måste vi säga när det gäller antalet deltagare. Nu har vi nu ser det bättre ut. 12 inkvalade totalt. Sandra Lidén på vänstersidan. Kval 6 just nu från Krokom. Och Svein-Olof Aringskog från Skutskär. Kval 8. Det är ju ganska kul att se honom också för han hade ju en liten dejt med den vänstra muren igår. I någon av de tidigare körningarna eller? Typ andra rundan nu tror jag det var. Ja, men då är det kanon att han är här igen. Ja. Åkte han vänsterspår då? Ja. Och så träffade muren? Okay. Det var ju en liten touch kanske fel att säga för det syns om man tittar på vänstersidan av bilen gör det, men det gick ju bra ändå. Ja, 8,60 och på rätt sida av 8,60 nu. I och med att det är en breakout-klass. 8,70 för Sanna Lidén är ju en bättring med 1500-ringar. Jag flyttar upp henne en kvalplats faktiskt. Aringskog, ja han är inte riktigt där kan vi säga. Anders Brännström, just nu kvaletta på 8,62 i 8,60-klassen. När vi alltså har ett fast breakout på 8,60. Så nära nu under kvalet som möjligt. Utan att åka under. Och när vi sen börjar tävla på söndag skulle jag gissa för den här. Vi börjar ju faktiskt eliminera vissa stora klasser redan på lördagskvällen. Vilket är motigt att bli utslagen redan på lördagskvällen. Men hälften ska ju bort när vi börjar eliminera, när vi börjar tävla. Och då handlar allt om att vara först över mållinjen som i all annan dragracing. Men inte under de här magiska 8,60 som gäller för klassen. Brännström också som sagt var 8,62 igår. Tindra Eriksson med Mac 1 är kval 2 just nu. Åkte 8,64 och vi brukar väl se att man börjar runda av ner mot 8,60 någonting.
skulle säga det precis. Lite förvånande att vi bara har 4 bilar som har varit nere på 8,6 tider. Oj, vad det far omkring för Tindra. Men däremot Anders Brännström 8,75. Ja, är in the hoods, men inte spot on. Inte just där vi var vana att se honom. Såg ut som det lossnade något från Anders bil också i vänsterbanan. Okej, den hann inte jag med att se när jag tittade på hur Tindra for omkring där en stund. Mikael Svensson åker skeva korvetten från Furuvik, det är alldeles i närheten det. Och sen har vi då Martin Häggström med en annan 144. Mm. Och han åkte alla 3 kvalrundorna igår och var under 8,60 i alla 3. Gjorde breakout 8,54, 8,55, 8,56. Okay. Så sakta, det blir 8,57 nu då säkert. Ja, men då har han pang på rödbetan så det. Om ett par runder. Små steg framåt. Mm. Vi tittar över banan lite snabbt bara. Tycker mig höra att det var en sidoruta på 142an där som lossnade. Ja. Vi är stageade och klara. Och litet hjullyft därifrån Häggström i högerbanan. Driftar något höger, men... Lugna och fina jobba emot där. 8,59. Nu är han så nära. Nu är han så nära. Alltså 5 och en halv 10 000, en tusendel ifrån. Men fortfarande på fel sida. Fortfarande på fel sida. Det var 4 gånger, säger vi 50 gånger gilt då. Ja. Kristin Mathisen ifrån Halden med den spektakulära Cadillac 59an. Kval 3 just nu. Och vad hade vi på henne då? En 867 i 860-klassen. Hon är spot där alltså. Och Andreas Rud. Lite motigare torsdag för hans del. Bästa tid 23 sekunder. Ja, det är väl inte representativt för honom alls egentligen. Däremot måste jag säga, jag känner inte igen bilen. Är det en ny bil för honom i år? Ja, den var nog här även förra året tror jag. Det var det, ja. Mitt åt, jag säger förlåt mig. För han var depågranne med de som jag teamar med då. Ja. Nu ser det bättre ut. Ja, det ser betydligt bättre ut i högerspår där. Ja. 872, 866 för Mathisen då. Bättring med en tusendel då. Ja. Men 872 alltså för Andreas Rud i höger är en klar bättring. Och upp till en sjätteplats. Petar ner sin norske vän Thomas Hauge som vi ser i vänsterbanan. Ja just det, där har vi Thomas ja. Får vi tecken att slå av för att vi har saker att se över på banan. Och det är ju som jag vågar påstå, alla som är här så här dags på morgon, de är mycket väl medvetna om det här med att man måste hålla banan i absolut toppskick, annars är det farligt. Det är riktigt, riktigt farligt. Lite senare på dagen då kan vi nog förklara varför, men det känns som det är järngänget som sitter här nu så här dags har koll. Det är dragracing-nörd. I love it. Jo, Thomas Hauge är ju då ingår ju i Hauge-familjen. Det är ju sonen Hauge, en familjenamn från Norge som har tävlat under så många år. Och Thomas har jag vant mig nu att se de senare åren, för han är med en hel del. Men jag sprang på pappa Kjetil igår också.
och blev väldigt, väldigt imponerad på vad han håller på med för någonting. Ja. Åker i Pro Street, va? Han åker Pro Street. Han har sin gamla Pro-stockbil som han tävlade med framgångsrikt i Pro-stock för flera år sedan. Det är ganska länge sedan. Det är ganska länge sedan. Med motorn, med länko, med liksom allting. Precis som hans gamla, det är hans gamla. Ja. Han fick köpa ihop delarna från lite olika håll. Okay. Han hade ju sålt av det där. Ja. Men nu har han plockat ihop den bilen han alltså tävlade med i Pro-stock. Framgångsrikt alltså för bra många år sedan. Magnus Johansson i högerspår som vann tävlingen förra gången här uppe. Jag höll på att säga att det brukar väl vara så, men inte riktigt. Nej, men det är mycket duktigt det teamet alltså. Verkligen, mycket duktigt. Verkligen. Har gjort en liten modifiering på bilen. Han har satt på en liten vinge längst bak, vilket han gillar ju inte det. Han vill ju ha den här rena fina GTO, men upplevde att bilen började flyta lite grann upp mot mållinjen. Du som hann med oss i rutan som lossnade på 142an där, var det redan nere vid start som det hände? Eller? Nej, det var precis vid mållinjen. Okej. Ungefär vid scoreboard. För jag ser att man plockar små bitar i vänsterlänen nu. En liten översyn. Andra dagen alltså på Summit Racing Equipment Internationals. 2026. 2026, ja. Lika nervös varje gång. Och Summit Racing tror jag att de allra flesta är bekanta med. Där man enkelt handlar inte bara racerbilsgrejer, utan det finns väldigt, väldigt mycket på Summit. Och dessutom, nu är jag en gammal stofil då. Men jag begriper deras hemsida och då har de lyckats bra. När jag liksom hittar rätt och begriper hur det fungerar. Summit Racing som ju dessutom har petat i, förutom att de är sponsorer för det här evenemanget här, så har vi ju när vi börjar komma till Super Pro ET, den stora snabba bracketklassen, så är det ju väldigt spännande och annorlunda på den här när man alltså måste kvalificera sig för att vara med och tävla på den här tävlingen där vi är nu. Och det är, jag kommer inte ihåg hur mycket, det är rejält med prispengar till vinnaren utav den här tävlingen. Så det är ju vad man kallar för en shootout. Men vi kommer till den klassen så småningom. Då kan vi prata mer om den historien. Men det är, kortfattat så måste man alltså i princip ha vunnit någon tävling under säsongen. Eller åtminstone ha varit bra långt upp under säsongen. Du är direkt kvalificerad om du är vinnare av ett event och sen om du är topp 25 i serien så kan du anmäla dig också. Så det är crème de la crème i den klassen som vi ser här. Och det gäller både Pro ET och Super Pro ET. Ja, det är Pro ET också. Tack, den var inte jag med på. Ja, det är lite vad Summit gör för dragracingen i Sverige. Summit Racing. Och är ni inte bekanta med den hemsidan så gå in och titta. Till och med jag begriper hur man hittar rätt på den sidan. Och det vill inte säga lite om jag ska vara helt ärlig. Vad har vi då? Vi har 3 bilar kvar, ett par och sen ser vi Ari Remal sist ut i klassen Streets innan vi kommer gå vidare till Pro Street.
Och Pro Street då, du som var här hela dagen igår, utvecklade sig Pro Street till det här getingbot som det brukar vara? Ja, alltså man behöver inte ha superhöga krav med på att alla ska åka 760 direkt, men vi såg i alla fall Renate Rosénskin åka 760 i sista kvalrundan. Okej. Och så har vi 762, 763, 764, 764, 765, 765. Så att, det är lite som det brukar vara. Exakt. Alltså. Och 17 bilar betyder att vi kommer ha en bumpspot. 16 bilars stege. Så en person kommer inte få vara med. Nej, just nu så är det Peter Trång. Och det var lite överraskande, men ja. Ja, det kommer att bli ett antal kvalrunder idag när vi kommer att ändra på kvallistorna, vilket vi alltid gör. Ja. Alltså Renate åkte 760. Då hade crewchefen där fel igår, för han trodde det skulle gå 761 innan repan, vet jag. Ja, 76093, så att det var ju 7-10 000 delar ifrån. Det får man väl ändå säga är okej. Ja, det får man säga är okej. Det är inte rätt, men det... Ja. Nej, alla de här teamen har ju fruktansvärt bra koll på sina bilar och skickliga chaufförer, så att det är ju oerhört roligt att följa. Det brukar vara favoritklassen när man själv sitter på läktaren och tittar. Ja, jag såg till nu igår då, i och med att jag inte var här hela dagen och så, då såg jag till att försöka komma upp till competition, för det tycker jag, eller competition eliminator som det egentligen heter, det tycker jag är jäkligt kul. Och där såg jag dessutom att det blev lite precis som jag tycker det ska vara i competition, som ju är en bredd. Du kan ju åka med så många olika kombinationer. Här hade vi kvalettan, jättestor sugmotor. Kvaltvåan, nitrous, lustgasmaskin. Kvaltrean, en dragster med en folkvagnsmaskin i på 2,2 liter eller 2,3 liter eller någonting sånt där. Så toppen var liksom, jag innehöll hela mixen. Vad var det? Det är ju Heikkilä etta, va? Heikkilä etta, Gidde tvåa och Jeppe Bergdahl. Ja. Alltså det innefattade precis just vad jag tycker competition-klassen handlar om. Alltså det är... Ja, men det är väl egentligen, alltså, om man ska generalisera lite, att du kan bygga precis vad du vill, så kommer du kunna åka med det där i stort sett. Du blir inklassad på ett visst sätt. Du har grovt generaliserat nu, men jag håller med dig. Ja, men du bygger upp vad du vill åka med i stort sett, och sen så kommer du bli inklassad. Jag såg också om vi nu spårar vi ur och börjar snacka om competition, men en annan favorit, Lars Georg, med den här lilla hotrodden med en metanol och kompressor och en ganska liten, i princip helt egen jordmaskin. Han skickade ju en stake igår i första rundan och det är tyvärr färdigkört för honom den här helgen. Jättetråkigt. Mycket. Fantastiskt bygge. Jag var borta och tittade lite och pratade med dem redan i onsdags här. Vad är det, typ 326 kubiktum eller någonting sånt där. Förhållande, alltså i de här sammanhangen en liten motor. Men för Jeppe Bergdahl så är det en stor motor. Precis så. Den åker G, va? Ja, det är någonting sånt. Jag ser att samtidigt som man har städat och verkligen finputsat banan så kör vi keggen. Det är ju i princip en friktionsmätare. Där man mäter friktionen på banan där ute. Och det är man tvungen till att publicera ett visst antal gånger när det är en EM-deltävling. När det är FIA som är inblandat alltså, och FIM. Och det här började man med för några år sedan.
Och teamen börjar nu säga att nu börjar vi förstå hur vi ska läsa den här datan och hur vi ska liksom sätta upp bil och motorcykel efter den. Men man kan säga att det är en greppmätare helt enkelt. Och då passar man på och kör keggen samtidigt som vi gjorde en sanering här ute utav banan. So while we're waiting for the track to be ready, we are in street and the qualification list at this very moment with one car left. Anders Brännström is number one qualifier, 8.62. Tindra Eriksson is second, 8.64. Kristin Mathisen is third, 8.66. Magnus Johansson, that we are waiting for right now, standing here in the right lane, is fourth with an 8.67. And in fifth place, Sandra Lidén, 8.70. But still, that's not the final one. There's still a pair and one car left in street before continuing into Pro Street. Okej, då ser jag att då tycker man att nu är det dags att åka på en nystädad bana. Thomas Hauge på vänstersidan med Mustangen. Välkänd Mustang. Den brukar kunna gå på bakhjulen den också. Jajamensan. Och sen har vi då Magnus Johansson, en minst lika välkänd Pontiac GTO. Från början faktiskt en Pontiac GTO The Judge. Ja, Thomas Hauge just nu 7 alltså, Magnus Johansson 4. Kan Magnus Johansson och teamet ha kuckelurat ut och ta bort någon 100? Ja, kan vi få honom att flytta sig uppåt? Detsamma gäller såklart för Thomas Hauge. Näst sista paret alltså i klassen street. Eller sista paret, för sen har vi bara en. Sen blir det inget par, sen blir det en solokörning. Exakt. Båda i stage. En Haugen 903 och en för Magnus Johansson ett tidigt avsläpp där. Ja, 153 km/h i sluthastighet skvallrar om att någonting inte var som det ska eller att han inte var nöjd med repan. Sist ut Ari Remal. Just nu kval 10 med 10.04. Det är en bit ifrån. Från Klaukala i Finland. Den här bilen där den kom i standardutförande var liksom lite av en revolution. Den var jäkligt snabb alltså. Ser betydligt bättre ut än vad jag kan se på tidkortet från tidigare. Slår av hyfsat tidigt, så alla klockorna ändå på en 8.66. Upp till en fjärde plats. Upp till en fjärde plats, petar ner Magnus. Där vi går då över till
klassen Pro Street och vi åker 1 sekund fortare på breakoutet. Breakoutet är nu 7,60. Och det här var faktiskt genom tiderna en otroligt spännande klass. Och tittar vi idag då så har vi pratat om det alldeles nyss, men Renate Rosén Skinne 7,60. Anna Knutes 7,62, Maurits Rådberg 7,63, Fredrik Gravningen 7,64, på 5:e plats Lasse Berglund 7,64. Jag har alltså 10 av 17 bilar på 7-6 tider. Och det kommer att tajta till sig än värre, det vet jag av erfarenhet. Nu har vi Fredrik Gravningen, kvalfyran med pickuppen på vänstra sidan då. Ja, den 7,64 sedan tidigare. Vad kan han göra nu? Christian Salemark. Så, det är Salemark. Kval 12 med Toyota Supran. Ja, vi har en 18 och en 17 i 60 fot för båda herrarna. Så där ja, Fredrik Gravningen, så gör man ju. Fredrik Gravningen är 7,60, även han med ett läskigt rökmoln uppe vid mållinjen. Och vi hade Salemark åkt, kval 12 just nu. Han vill inte riktigt få till det där. Men Gravningen alltså, när kvaletta petar ner Renate till en andra plats. Det skiljer 2000 delar. Fantastiskt bra kört. Ja, 7,60,07 mot 7,6,09. Men ett jäkligt läskigt rökmoln precis vid mållinjen. Ja, vi får hoppas att det inte var någonting allvarligt utan att vi har Fredrik Gravningen med den våldsamma pickuppen framme i nästa kvalrunda. Angelica Larsson då, just nu kval 9 på vänstra sidan. Lars Berglund, kval 5. Har vi Gravningen kvar där nere i banslut? Kan vara så. Rulla sport där, ser det ut som. Och tittar vi på serien, EDRS-serien, så är det faktiskt Lars Berglund som vi nu har framme på högra sidan leder serien. Med väldigt lite före Angelica Larsson som vi har på andra sidan. Faktum är att de delar ju faktiskt på vinsten förra året. Ja, de här två alltså. Angelica vänster, Lars Berglund höger. Får korrigera lite Lars i högerbanan. Har vi 2 760 körningar? Nej, det hade vi inte. 768 respektive, vad hade vi för? 767 tror jag det var. Ja, okej. Ingen förbättring där. Stefan Bjöns från Söderberke tävlar för den klassiska Night Cruises i Färnäs. Och Trine Fossum som alltså kör den bilen som hennes far körde i competition med lustgas så framgångsrikt. Men nu kör hon den med en annan motor. Stefan Bjöns just nu 7. Trine Fossum just nu 10 i den här supertajta klassen Pro Street. 760 breakout. Och det brukar vara så tajt upp i toppen och det är det även den här gången trots att det bara är 4:e kvalrundan för dem. Oj. 8.45 i vänsterbanan, 8.21 i höger. Det ser vi sluthastigheten att det inte... Ja, vi hade Trine slog ut skärmarna mycket tidigt där. Då tyckte inte hon att det kändes behagligt i bilen längre. Det såg ju väl ut som båda bilarna vandrar lite över hela banan.
när vi då har, som vi var inne på, vi har 17 inkvalade bilar. Det är bara 16 bara, men det är 16 bilar som kommer att köra stegen på söndag. På vänstersidan har vi Peter Trång som är utanför just nu, 17:e plats. Där vi ser på scoreboarden nere är 8.95. Det är den tiden som Emil Johansson har åkt som är på 16:e plats nu, alltså den sista platsen in i stegen. Bumpspotten som vi kallar det för, bumpspot racing. Så det här innebär att Peter Trång nu måste alltså åka bättre än vad vi ser siffrorna där uppe nu, 80-95, vilket vi vet att han kan göra. Vi kollar alltså på Peter Trång i vänsterbanan med sin Firebird och i högerbanan Emil Johansson med sin Volvo 142. Emil hade ganska stora problem att komma av linjen. Igår? Ja. Okej. Varför vi pratar lite? Här får vi teckna slå av. Jag vet inte om det är Trine som står där nere i banslut också. Ser det ut som. Kanske varit hastigheten räckte inte till när man ryckte skärmarna så där tidigt. Eller också ryckte de skärmarna för att någonting hände med maskin. Så kan det vara också. Och vill inte starta upp den nu. Nej. Vilket jag förstår. Ja. Ja, när det gäller så Peter Trång nu då, det är en racer som vi brukar alltid ha med inne i stegen. Ja. Men nu utanför. Och även om han vet att han har det i bilen, han har det i sig, det är liksom så måste det kännas läskigt att vara utanför alltså. Uppstartat. Det innebär att det är klar bana. Vi har fått bort det som stod allra längst ner i banslut. Ja, som sagt, i högerbanan Emil Johansson. Just nu kval 16, vänster kval 17, Peter Trång. Och båda de här herrarna vet ju, det är det som står på tavlan, det är där de vill åka betydligt bättre än vad de gör. Emil som sagt sista platsen där, 16:e plats med 8.95. Och Peter vet att han måste åka bättre än 8.95 för att ta sig in i stegen. Såg väl lite bättre ut för Emil, men ändå inte. Det var ingen perfekt lämning, nej. Och Trång den här gången är 7.92. 7.92, det tar honom in med god marginal. Såg vi då är det Emil Johansson som är utanför. Ja. Nu. Han var inne alldeles nyss. Ja. Alldeles nyss. Bumpen sänktes då med 6/10 från 8.95 till 8.31. Det kan ni nog se på tavlan där framme. Men vi har haft bumpspot som har varit betydligt snabbare än så här i den här klassen. Ja. Numera kval 3, Anna Knutes i vänsterspår. Finns alltid med i toppen, vann den sista tävlingen här, den senaste tävlingen här uppe. Ja. Och åkte ju då 6 eller 7 rundor i rad. På 7.60. Jerry Hellström med skiva 55an. Kval 11 nu. Och du gjorde en intervju med henne då också, Anna Knutes. Ja. Du ställde en fråga och du sa vad de svarade. Alla ska slås så det är bara att köra. Ja, exakt. Ja. Rakt och fint för båda. Det ser bra ut på bägge två, precis. Anna då, vad åker Anna den här gången? Stannar klockorna på en liten breakout. 7.55. En breakout för hennes del, då börjar de ringa in det. 7.75 för Jerry. Det är en bättring. En bättring, ja. Men tog inte upp på någon kvalplats, hör du? Nej. Och här har vi då 2 bilar framme som jag tycker det är kul att se för. Dels Ulf Rapp i vänsterbanan, vår OB Motorklubb-kamrat. Han var långt ut i sandfållan igår. Jag såg filmer på det faktiskt. Kenneth Oresar i högerbanan, hans maskin var i 1000 bitar kan man säga. Det låg saker överallt i depån. Fick aldrig tag på dem och fråga vad det var som hände. Men tydligen har de fått ihop det under natten i alla fall.
Ulf Rapp ifrån Åby alldeles utanför Norrköping. En klassisk dragracingklubb. Och Kert Urusar ifrån Tallinn i Estland. Ja, vi var borta och tittade samfållen igår. Jag tror han hade sluthastighet på 294 eller 298 och fick inte ut skärmarna överhuvudtaget. Vi tittade faktiskt på repan ur ett helt annat perspektiv. Jag gjorde allt enligt skolboken, inte skärmarna kom ut. Precis enligt skolboken och så rakt in i lekakulsfållan där uppe som... Hämtar upp bilen så snyggt. 760 vill vi ha från dig nu, Rappen. Nej, det hade vi inte. Men vi har skärmar i alla fall och det är bra. 827 och så har vi 799 för Kert. Och det är väl kul för han jagar ju 9 eller 7 sekunders körningar. Och det är han på nu. 799. Var det hans första? Nej, han gjorde det tidigare under året. Jag vet inte om det var förra tävlingen eller om dessförinnan. Han har ju onekligen valt en mycket annorlunda kombination på bil. Han åkte i street med den här innan också. Då lärde jag känna honom lite grann. Sofia Sandström med skevan på vänstersidan, kval 12 just nu. Och Stefan Nilsson med Novan som ser så ofarlig ut på något vis. Men då har vi också bytt klass till det som vi pratade om. Shootouten, Pro ET. Pro ET, sorry. Den där, då hann jag inte med att dra listan heller. Pro ET. Nu åker vi bracket. Som vi har kallat det förr i alla tider. Men nu kallar vi det för ET-körning, men bracket. Du väljer ditt eget dial-in. Under kvalet ska du åka så nära det som möjligt. Imorgon, eller i övermorgon när vi börjar eliminera. Du ska vara först över mållinjen som i all dragracing. Men du får inte åka under ditt VADA dial-in. Nej. Och då ser vi vad de har valt för dial-in här på scoreboard. Som ser i vänsterbanan Ronny Tekoniemi 10.47 och i högerbanan John Tiré som vill åka 10.50. Och till det som faktiskt leder serien just nu har gjort det med den äran under den här säsongen. Det här det vill jag vill inte ta, men den här ingår inte i själva serien i sig. Gör det inte. I och med att det är en shootout. Har dock visat under säsongen att han är där. 10.47 har vi som dial-in på Ronny Tekoniemi. Åker 10.62. 10.58 för till det, ingen bättring. Ingen bättring där. När Niklas Westin rullar som med Pontiac Trans Ammen. Kval 3 just nu. Vi vet ju inte vad han hade för dial-in förra gången, men den här gången har han valt att dial-in på 10.52. Peter Häggström studsar och är nästan lite för läskigt nära muren på högersidan där. Westin dial-in 10.52 åker 10.46, alltså lite för snabbt mot sitt valda dial-in. Hej Micke, det kändes jättekonstigt för jag märkte inte att ni bytte. Nej, det är ju som små ninja som bara skiftar lite plats. Men vi ser lite annorlunda ut, det är så. Ja. Så vi är inte samma person, det är vi inte. Nej. Vad åker vi för någonting? Pro ET? Pro ET, jajamensan. Vi är inne på tredje paret i, vad blir det, den fjärde kvalrundan i Pro ET. Ja, det här är lite kul. Tom Eriksson i Dusten i vänster mot Lars-Erik Jonsson i Mustangen. Det här är Edsbyn mot Delsbo. Så nu är det Hälsingederby. Nu är det kniv på riktigt. Och är det någon sån där urgammal fejd Edsbyn mot Delsbo? Nej, det är det inte. Det är lite för långt emellan. Om det har varit Ljusdal, eller Ljusdal Edsbyn, Ljusdal Delsbo har alltid varit i fejd med varandra av någon konstig anledning. Okej. Och som sagt, Tom Eriksson 10.12. Han brukar kunna åka bra den där. Lars-Erik samma där, 10.30. Han är kvalfemma på 10.30. Så går man in på en 1000-delar för att särskilja i kvallistan i bracket just nu. Det är fränt. Ja. Den 10.01, det gick väldigt mycket fortare för Tom Eriksson den här gången än vad det har gjort tidigare. Lars-Erik 500 under, dial.
Så båda åker snabbare än sitt. Kan det vara att de tar i? För att nu läl, som de säger i byn. Men nu läl mamma läl, har jag slutat och sagt läl. Ja, jag har faktiskt en egen teori. Ja. Och det är att nu står man kvar med samma dial-in man hade igår. Ja. Men åker precis fullt för att sen kunna diala efter det. För det är För det är ju andra förhållanden idag än vad vi hade igår. Han och Kovaka är det med Rambler Americanen. Och är kvaletta. Anders Edin kval 2 i högerspåret. 10.36, men han kom inte iväg som han skulle. Anders Edin, han rödlykta. Och då är det, kolla vad hårfint, 10.71.95 på 10.72 dial. Så han ligger otroligt nära. Så där, ja, det är Anders Edin i ett nötskal. Så måste vi titta lite grann på hur flaggen har påverkat. Nu är det så här, hade det varit motvind där, beräknad motvind som det var igår, då har han varit kvaletta. Ja. Så nära är det ju Proete. Julia Tikkaoja på vänstersidan i Dusten. Ja, går loss lite grann på startlinjen och då rycker väl ET 1183 siktan på. Monica Aspen ifrån Dombås, Norge i en Roadster 990. De åker fort, och inte så fort som de borde göra. En sekund skillnad för Aspen och jag. Ja, och jag har 1083 som dial-in och åkte 84. Det bör alltså ta Julia Tikkaoja till en fjärde kvalplats. Ja, hon åkte 95 nu och då är hon ju bit ifrån. Så ja, nu sorry. 1300 delar under, eller över divet om man säger. Men Kovaka fortsatt kvaletta, ingen skillnad. Var det någon stor skillnad i listan? Anders Edin kval 2. Niklas Westin med som kval 3. Han klev upp, va? Julia Tikkaoja 4. Lars-Erik Jonsson 5 ser vi. Det kommer att kanske inte bli någon hissåkning, men vi ligger, om vi tittar i listan, nu har inte vi dial-differensen men på ett ungefär. Vi såg någon här, då låg man 8000 delar ifrån sitt dial, men det är ju ingen förändring. Så då bör man i alla fall åka bättre än 8000 delar ifrån dialet, ja. Så då brukar det vara, det kan bli ända ner mot 10 000 delar som när på sitt dial-in. Just i den här klassen. Och, nu när det är långt bort från kommatecknet det, 10 000 delarna. 4 decimaler för att särskilja, det brukar vara helt skadat. Det går inte att förstå. Nej, det går inte att beräkna 4 10 000 delar eller en 10 000 delar eller någonting. Och så brukar vi alltid ha sagt så här, ja, nu har han stängt fönstret, nu är det 4 10 000 delar. Och så är det någon rackare som kliver in och åker 2 10 000 delar ifrån. Så man tänker, var kom han ifrån? Som just gjorde det omöjliga. Ja, det här är... Hörru du, nu tänker jag lite högt här, Christer Abrahamsson. Junior extra har vi kört, superklassen är avverkade. Superstock har vi varit inne i. Street och Pro Street såg vi. Jag gick ut och tittade lite grann. Street och Pro Street, det brukar ju vara som en... Ska man säga... En liten indikator på, får man säga så? Heter det indikator? Ja, det låter bra. På liksom hur förhållandena ser ut. Och jag tror att det går att åka fort idag. Vi skulle önska kanske, den här killen på himlen skulle kunna komma fram. Och ge lite 10 grader upp hade varit perfekt. Men Pro Street, gravningen 7607. Och de var jätteglada. Ja, vad härligt. Och de brukar väl ligga någonstans 760. Alla i Pro Street åker 760 idag. Men sen, vissa går högre, vissa går liksom i kanten. Anna Knutes, som alltid brukar göra bra resultat, 755. Så kommer ju farsgubben och så bara, det där var inget bra. Nej, hon är 5, 10 eller 100 delar ifrån. Ja, men det är på fel sida. Ja, precis. Nej. Så där tror jag. Och sen som sagt, Proete har vi sett. Superproete kommer att komma. Nu vill man ju toucha till det lite. Så vi ser Martin ute och dra på lite trackbite. En sån här högfartsduschning. Ja, han brukar göra det. Och det är ju för att det inte ska bli för... torrt. Ja, och de känner väl också att nu är det lite kallt och nu har man en running på Kristus man vill väcka så du får en liten mjukare hinna. Ja, som sagt. Och sen... Och jag har ju då, som jag brukar titta på just när det gäller väderförhållanden och till viss del banförhållanden också då. Det är ju stock superstock, för de har ju inte så stora möjligheter att förändra egentligen. Där får man ju byta munstycken fortfarande. Tänk den dagen när de kan du tänka dig superstock när man står där och så bara står man med en laptop och... Hemska tanke. Jag tycker att det var skitfränt. Några gör ju det som åker
Ja, men de här moderna stockbilarna med överladdning och... Ja, då är vi inne på den biten där. Ja. Alltså det är helt... Alltså jag tycker väl om de flesta klasserna, men just när man åker stock, superstock och så börjar man åka de här nya klasserna med Mustangen och Camaro med överladdning. När man åker 8, mitten 8, standardbilar. Då börjar det hända saker. Jan Hallman och Hans Nielsen. De här brukar kunna åka bra. Hallman ifrån Dalarna med Volvo, kompressormatad Volvo. Det är lite kul för han gjorde i ordning den där bilen för 2 vintrar sedan. Och då var det inte så här att man skulle penselrenovera den. Det var den. Ja, men han byggde ett nytt chassi, ett Ducal 8-chassi hemma. Och har fått den att funka väldigt bra. Och så åker man för, jag vet inte om det... Ja, du vet ju själv hur det är med kompressor och allting, hur man reagerar på sånt. Det är lite fränt. Ja. Ja, det är det. Om det är bra, det är en annan sak. Men fränt är det, kan man inte leka till. Hans Nielsen, Nova, 66 eller 67 karosserna för mig ser likadan ut. Det skiljer ju någonting ifrån på dem. Lite, ja, exakt. Men jättefin bil, mycket puts och det tycker vi om. Han brukar åka bra den där rackaren. Ja, så Super Pro ET, när vi gick hem igår och just nu fortfarande så är Kristina Nygren kvaletta. Det är jättekul. Det är kul. Johan Morse är 2 med gamla Dynapack-bilen. Ja. Oskar Hämminkorpi 3. Martin Larsson är 4 och Dina Os är 5. Det är topp 5. Martin Larsson är ju inne i en liten bubbla där. Han vann ju Norge förra helgen. De åkte dit och han plockade hem det. Ja. Så det är kul. Så då har man ju hur den där, nu vet jag inte hur många det spelar ingen roll där och då han vann där och det tar med sig. Och just det här att kanske fram till den här klassen, då åker man ju väldigt mycket mot sig själv. För du har ju flera aspekter att ta reda på. Det är inte bara första vid mållinjen. Det är heads-up racing en sak. Nu åker man mot ett dial-in. Så du måste ju ha att tänka... Det är en dimension till. Ja, lite så. Det är alltid när det är bracket eller breakout racing. Du ska ju sätta ett dial-in. Och jag vet inte vad han brukar åka på. Men som Hallman här, 8.30. Då ska han ju inte köra breakout i en eliminering. Han ska ju inte rödlykta. Och sen helst ska han ju vara före han bredvid. Och sen kan det vara så, då kan han ju åka mot en snabbare eller en långsammare bil. Och då får han ju ett problem, för då måste han ju hålla den i fokus med. Så det, som sagt, ibland så kan det vara svårt att tänka att varför åker man inte samtidigt som i ET-klasserna, som är Pro-ET eller Super-Pro-ET eller Bracket, kalla vad du vill. Men när man sätter sig ner och tänker och så börjar man förstå vad man egentligen håller på med. Då kan jag tycka att det är ganska intressant. Jäkligt intressant. Ja. Oh ja. Men man måste tänka till. För kommer du som helt rookie, åker på dragracing och så tänker man, varför åker han inte? Varför åker han före? Och så försöker man förklara det här med uträkningen på granen, att man sätter ett dial in och det skiljer ett dial och den som är snabbare får stå kvar och vänta då, i en eliminering. För att det här tanken i teorin, det är att ni ska ju passera mållinjen på exakt samtidigt. För att skapa en tight racing. Men det är fortfarande första mållinjen som gäller när det blir eliminering. Just nu är det kval och då gäller det att hamna så nära sitt eget satta dial-in. Så du väljer alltså den tid du tänker att det här ska jag kunna köra. Och vad som har blivit en utveckling på det här, det är ju att du nu får ändra dial-inet mellan varje runda. Ja. Och det är rörligt dial-in. Så har det varit i ganska många år. Just det här att... Hoppa inte på mig nu då. Nej, jag tänker att... Nej, jag tänker inte säga vad jag tänker. För det lät så bra i mitt huvud. Ja, men det är helt rätt. Och det har ju också en möjlighet att okej, nu har jag gjort allt jag kan på bilen. Det går inte att förändra. Jag vill att den ska gå det här. Men stryk bort ändra en siffra. Så kanske du är hemma. Ja, exakt. Istället för att stå där och skruva bort det. Så ibland kan det vara så att djävulen har infunnit sig i förgasaren. Ja. Det går helt enkelt inte att påverka. Då ska man våga och ändra dial-inet. Ja. Tycker jag. Men som sagt, och det är en del i den här, just i den här grenen. I spelet, absolut. Ja, och i den här klassen framförallt, just Super Pro ET. Skillnaden mellan Pro ET och Super Pro ET, det har ju med en säkerhetsaspekt att göra.
Det, de exakt samma regler, men någonstans så behöver man göra en brytpunkt. För de snabbaste är Super Pro ET, de har en sluthastighet på 300 km i timmen. Där är du inte riktigt i Pro ET. Det kanske du åker 200. Men om du skulle skilja då, händer det någonting och så blir det en... Du har 100 km skillnad upp mot mållinjen. Det får inte förekomma, så den skillnaden blir för stor. Så då blir det farligt. Vi har en annan också skillnad på de klasserna, och det är ju alltså att i Super Pro ET får du också åka med dragsters och alters. Ja. Medan du är begränsad till det till karossbilar, dörrskramlare. Ja. Så det är också, Super Pro ET har ju vuxit. För det var ju det vet vi om, att Supercomp, den flesta åker dragster, eller har varit genom tradition. Då tappar ju Supercomp. Det var ju många som klev över. För det är så att du är utvecklare, du vill ju åka fortare. Såklart, till slut så blir det tråkigt då. Det blir tråkigt att åka Supercomp för det går bara 8,90. Så men vänta nu, Super Pro 1 verkar ju kul. Då kan du åka en 7 sekunders bil. Du har ju potential att göra. Därför växte ju den klassen ganska snabbt. Nu har ju superklasserna kommit tillbaka lite. För nu är det ny... Alltså, nu blir det lite ett generationsskifte. Så nu fyller man på i Supercomp och sen kanske de... Ja, och så vidare. Så småningom, ja, precis. Ja. Och sen tycker jag att just inom dragracing, nu har jag varit runt på... Jag vet inte hur många tävlingar jag har varit på. 5? I år? Ja. Ja, okej, ja. Ja, det räcker inte. Ja, och det ser man att det finns en trend till att folk gärna åker på dragracing. För att det är fränt. Och det är fler som... Det accepterar att man behöver inte komma med tyvärr en toppfueler. Det är synd för det försvinner många fuelers, men det är en horribel kostnad. Så det är en helt annan. Det här är vi inte riktigt. Nej. Men just den här, vad ska vi säga, mediumsnabba klassen, om man får kalla det så, där man faktiskt kan ha förbannat roligt till en inom situationstext rimlig kostnad. Där har det vuxit. Och det tycker jag är fränt. Det är jäkligt fränt. Och det behöver vi, för det måste bli folk som tycker att det här är fränt. För det är fränt. Ja, men så är det. Ja. Och just att det händer saker hela tiden. Nu är vi påverkade av yttre omständigheter, men det är väldigt fuktigt i luften. Ja, vi hade till och med lite regndroppar tidigt i morse faktiskt. Exakt, och det påverkar ju. Men som sagt, vi ska åka med Jan Hallman, vi ska åka med Hans Nilsen. Klassen är Super Pro 1, vi åker mot ett eget valt Dahlin. Hallman har satt 8.30, Hans Nilsen 8.78. Och det är ju 8 sekunders bilar. De här ska ju kunna åka i street, du kan åka mot 8.60 likväl. Men nu har man valt att åka i Super Pro 1 av en anledning. Och en av de anledningarna... Det här är fränt. Kolla nu. Rulla in the out och sen håller han i så länge han tycker att det är lite fränt. Och det var lätt så långt för det fränt. Så långt, ja. Det finns ju en annan aspekt också. Och det är ju faktiskt att det här som vi har här är ju en shootout. Ja. Det innebär att alla de här bilarna vi ser här är kvalificerade till att vara med på den här shootouten. Då har man kört alltså ett x-antal under alla tävlingarna, ja. Och det är en rejäl slant till vinnaren som Summit Racing har petat i här. Jag tycker det är lite kul när man kan köra om pengar. Det behöver inte vara många stålar eller stora pengar, men det blir en liten liten grej. Ja, Hallman just nu kval 6, Hans Nilsen i högerspåret just nu kval 11. Och det är Borlänge mot Silkeborg. Sverige mot Danmark. Danskarna börjar komma tillbaka. Det finns mer och mer fina bilar. Närheten till Malmöbanan gör inte saken sämre. Löst i högerbanan. Hallman går bra. Nu ska vi se går bra. Han har Dahlin på 8.30. Perfekt. Åker 8.32. Kanon. Ja. Tog hon upp en kvalplats. Han körde 8.329. Nu kör han 8.327. Så 2000 delar bättre. Så det är 2000 delar bättre. Så har vi kvalettan, Kristina Nygren ifrån Vännäs i Umeå, som ju är, jag höll på att säga någonting, hon håller på med dragracing rätt många år. Med lite frånfälle på grund av föryngring i familjen och så vidare. Föryngring i familjen, ja, det är alldeles riktigt. Hon har fått barn. Nu tillbaka, och hon har ju ett team runt omkring sig som inte går av för hacker heller, som också har lång erfarenhet. Och sen i högerbanan Oskar Hämenkorpi, men det här är ju snyggt. En Corvette split window från 63. Jag vet att det fanns kit att köpa för att bygga bort de där split window-rutorna. Men det var lite sneak och delat bakrutor.
Jaha, 8-10 vänster, 8-96 höger. Vad tror vi? Jag tror att tittar på Kristina, putsar. ja. Hon putsar, tror jag. Ja. 8-15, vad hade hon för? Hon går upp till kvaletta. När hon var kvaletta. Ja, hon tar 200. 17 hade hon innan. Är det 8-89 höger. Lite under, nästan en tiondel snabbare än satt Dailin. För Herman Korpi. En tiondel bättre. Alltså Dial Under, eller vad ska vi kalla det? Och då, nej, definitivt inte Dial Under, men breakout. Ja, men jag sa ju det. Ja, det gjorde jag absolut. Jag sa det sen. Sådär. Och det kan bero på många saker. Det kan vara dagsformen, det kan vara vädret och det kan vara... Men det kan också vara, som jag kanske misstänker lite grann, att man vet att idag är en annan dag än vad det var igår. Ja. Nu behåller vi samma dial-in vi hade igår och så åker vi en där vi liksom känner på och sen backar vi därifrån. Tror du att vi kommer att få se en förändring till kvalrunda 2 här på fredag? Ja. På Dailin? Ja, det är min vilda teori. Janne Söderqvist ifrån Pori i Finland med Transammen, den gula. Kval 7 just nu satt Dailin på 8-8 och Dina Os då, kval 6 nu, ja just det, hon åkte ju ner. 8-18 vill hon åka. Gick snyggt och rakt iväg den här Bantam Altered. Jag tycker de är frän. Ja, mycket. Alla åter sig balla. 8-21 i höger har jag, men det räcker inte. 8-82. När hon, kolla här, nu tänker vi högt. I Dina här, hon 8-18 dialar hon. Hon har kört 8-22 i sin bästa kvalrunda innan. Nu kör hon 8-21. Tror du hon har bestämt sig, eller de? Vi ska gå 8-18. Innan den här helgen är klart, då är de nere på 8-18. Istället för att göra det här lätta som jag hade tänkt. Men jag har väl skrivit 8-21 och så har vi suttit och druckit kaffe resten av dagen. Ja, de jagar nog definitivt den perfekta repan för den bilen. Ja, Tröndebörd-gänget ifrån Trondheim. Mats Arnsen Vanvik. Så är det. 8.40 har han. Det är snabbt det. 8.50 har han åkt som bäst än så länge. Det är en tiondel precis då långsammare. Tror du de tar en tiondel? Rätt upp? Ja, det kan vara så. Det kan vara så. Eirik, vad har vi här då höger? Eirik Johan Engeset, också från Norge, i en dragster. 8.73 sånt. Han har ju kört närmare sitt. Han har ju 8.75. Så där förstår jag. Att där vill man ju kunna putsa. Ja, varför inte? Bra iväg, riktigt bra reaktionstid för Mats Arnsen. Och 1.20 på 60-foten är väl också där han ska vara. Titta! 8.41 åker ut Tröndebörd-gänget. Mats Arnsen Vanvik upp till en 4:e kvalplats. Eirik där 8.76 gör ju en putsning 300 ifrån. Snygg runda, mycket bra kört. Båda vet vad de har... Vad de pysslar med. Ja, nu vet de. Nu är de inne i det här lilla... I flowet. Fönstret, tänker jag. Man brukar ju prata om fönster. Vi säger, i window heter det väl på engelska. Jag vet inte, jag tänker inte ge mig in på det. Nej, men det gör det. En hemlis, Christer. Window, det är fönster på engelska. Open the window. Amanda Sjöström Andersson. Faktiskt bara kvaltia än så länge. Ja, men det här fixar de. Ja, jo. 8-18 i dialet, vad tror vi? Och sen har vi serieledaren. Det här trodde jag inte riktigt. Men då var det Micke Nilsson och är på en 17:e plats. Nej, 7.78, det kommer vi få se nu. Jag är inte alls förvånad om vi får en ny kvaletta. Micke Nilsson är fruktansvärt duktig på att köra racerbil. Lite ifrån, upp till den 11:e dock. Och Amanda Sjöström Andersson 200 delar ifrån då. Tar henne, hon blir kvar på en 10:e kvalplats. Micke Nilsson leder serien. Nu är inte det här faktiskt en deltävling i serien. Nej, det här så är konstigt, det här är en shootout. Det här är en shootout. Det är här och nu och så kör man... För degen. Exakt, så kör man en bunt om stålars. Dolares, pesetas. Det är fränt. På något sätt så är det lite så. Jag tycker att det ger en spets. Och det ska inte vara fult att få tävla om kronor. Om deg, nej. Alltså de här som är här hos oss har lagt ner så in i bombens med pengar. Så skulle man kunna få en kaffeslant tillbaka så är väl det fantastiskt bra. Och nu vet jag att det är mer än en kaffeslant. Jo, men det dricker mycket kaffe, tänker jag. Det täcker nog kaffet för säsongen, tror jag. Det gör det. Ja. Martin Larsson, jajamensan, just nu kvalfemman, ja. Vinnaren förra helgen i England, tänkte jag säga, Norge. I Norge, ja.
Och sen har vi Fanny Andersson från Näsviken med den här jättefina 34 Forden. Här åker man hot rod, åker med en, jag tror man åker skeva Big Brock faktiskt. Och så åker man med ett uns av lustgas i den där. Förmodligen då rätt ut från linjen och sen... Ja, man har timing på den där så man slår ut av lustgasen en bit ut. 8.05. Det här är coolt. Nu dialar man på 100-ringen du. Jajamensan. 8.05 i höger. Ja, 8.41 Martin Larsson. 8.40 har han ju åkt där. Han har ju... Ja, han har nog ändrat dialet tror jag. Lite problem i högerbanan för han Andersson går iväg men sen stannar det. Och vi har Martin Larsson snyggt och rakt. 8.51, precis en tiondel ifrån sitt valda dial-in då. Och en tiondel i den här klassen, eller inom dragracing men framförallt inom de här klasserna är... Det är mycket. Det är jättemycket. Och då får vi också en sån här, är det någonting som är fel? För en tiondel, ja, i en dragster så känns det som att en tiondel är jättemycket. Då sitter man nog nästan och gungar. Ja, det kan jag tro. Han kan jättemånga fina ord nu. Han är duktig på det, Martin. Han har lärt sig den hårda vägen. Och apropå Larsson, nästa som rullar fram i vänsterbanan är också en Larsson. Här är det broder. Ja, de är ju bröder. Niklas, Martin och... nu tappar jag namn. Ja, men de tre bröderna. Nu heter han heter Jimmy Larsson. Jimmy the Snake kallar man honom. Snake? Japp, Jimmy the Snake. Men hör du, någonting som jag blev lite förvånad över, jag var ju inte här igår, men Jimmy är inte inkvalad. Nej, det är så här att de kanske körde sönder i Norge. De gjorde en sån liten titt ut. Jaha, de bytte olja på konstigt sätt. Så de byggde en ny motor och fick den bromsad i onsdags. Okay. Skruvade ihop den igår, startade den och fick den att gå i bilen här igår. Så de har nog helt enkelt inte riktigt hunnit. Nej. Och sen har vi Pontus Garefelt som brukar vara så duktig. Grym på dial. Och han jobbar precis som du snackade om tidigare med dial hela tiden. På ett mycket professionellt sätt. Men du, bra iväg. Jimmy Larsson 1.14 på 60 foten, bra reaktionstid. 1.11 på Pontus. Båda kör snyggt. Oj, kolla. Alltså jag blir Jimmy Larsson med en helt nybyggd motor. Yep. Första rundan utsatt ett dial-in på 8 sekunder och åker 7.94. Definitivt en bit ifrån, men jag menar, nu vet de var de ligger. Och en mycket bra gissning på dialet. 7.83 för Gardestedt. Gardefelt. På ett 7.83 dial. Någonting... Så det var bra. En bit ifrån. Kvalfemma är han, Pontus. Men Jimmy Larsson, sist i fältet för tillfället. Han körde alltså ett breakout. Han var ju snabbare än satt in och då får man ju en sån räkning. Då hamnar man längst ner. Men det där var en vinst. För nu går... Det där var en vinst för teamet. Om de bromsar motorn i onsdags. De startade den igår. De hade inte en hemma. Och det är en sak att köra den i bromsbänken mot för att starta den i bilen. Det är inte säkert det blir så bra alla gånger. Hörru du, vad har vi nu? Julie Andersen. Ja, sen är Wolf Zackrisson i högerbanan som ju är en så kallad, han är väl egentligen en catchdriver den där bilen. Det var väl att ordinarie chauffören hamnade i, det blev en ny bil helt enkelt och chauffören som körde innan är väl inte riktigt där än. Så jag tror att Zackrisson hamnade i bilen och den har han väl skött ganska bra. 7.90 mot 7.75 då är man en bit ifrån, men det är inte jag orolig för. Julia Andersson hade dial-in på 8.37 och åker 8.45. Börjar ringa in det lite Exakt, grann. Och det ser vi också. De har ju satt ett dial på 8.37. Det är ju ungefär som, det har man ju bara, men vi tar det. Lite så känns det. För 8.45, du är för långt ifrån för att tävla än så länge. Men det kan ju också vara så att den har ju gått 8.37. Den gick den ju på Gardermo en x antal gånger. Helt andra förhållanden. Och så kommer man hit och så varför går den bara 8.45. Och det är där man har möjligheten att gå in och ändra där. Och då kanske man inte vågar rätt upp och rätt ner. Men vi får se. Vi håller schemat rätt okej, So when leaving Superpro ET, Kristina Nygren still number 1. Kan du fippelifippa? Ja, vi ska göra sådär då. Nu kan vi läsa. Second is Johan Mors, third Oskar Hemmingkorpi, Mats Arnsson Vanvikes fourth and Pontus Garefelt fifth. And that was after the fourth qualification run in Super Pro ET. Yeah, and next up I think we got motorcycles. Super Twin. Here we go. It's time for the European Championship classes. Let's burn some nitro. Yes. Svein-Olof Rolfstad
against Greger Johansson. And it is Super Twin, exactly as the name says, 2 cylinders. We're burning nitros. Some of them are running with blowers, some not. Some are running V-twins, some are running parallel twins. Yeah. So, yep. The Beast. The Beast, exactly. For example, then. This is the first qualification round of Super Twin Bike. At the Summit Racing Equipment Internationals at Tierp. Exactly. And this is the second round for the European Championship. The first one was a while. Yeah. That was at Santa Pod. The main event. Event in May. Yeah. And this is the second round of the European Championship, and next round is in Hockenheim, and then it's back to Santa Pod for European finals. We got the calendar of the European Championship in May, August, September. Yep. I think there's a hole to fill in. It is. Maybe 2 competitions. I don't know. 2 races. Here we go. Yep. First round of qualifying in Super Twin Bike. Svein-Olof Rolfstad and Greger Johansson. Svein-Olof in his own, he built it in his own shop. Their team, there are 4 bikes, and they have similar engines, they look quite exactly the same. Erling Oppheim, Svein-Olof Rolfstad, and 2 other guys. Yeah, and the sound of this bike is completely awesome. That's Greger. Yeah, listen to this sound. And Rolfstad, yeah. Yeah, for 2 weeks ago, we was at Mantorp Park, and me and Pippi, and we can hear the difference between Rolfstad and then Per Bengtsson on the Beast, It's that one is that sounds the crazy. Beast is a totally different thing. Yeah, but these 2 bikes are the sound. Do you know what I mean if I say that the sound is so heavy? Yeah. You can feel it in your body. And remember, people, this is a nitro, so they're gonna be loud, really loud. So watch out. Problem in the right lane. And Rolfstad is also off the throttle there. Both of them. Both of them got a time slip. 889 left, 1017 to the right. That's not a great one. The right, maybe Greger, he's about to go middle 6, I think. Yep. But Svein-Olof is down on the low 6. He should be that. Well, it is the first taste of this weekend's track here at Tierp. You can also do the first smell of nitro for the weekend. It is, yeah. Erling Oppheim is starting up. When they're starting up, I just have a quick list at the series. Yeah. That is Marcus Christiansen is number 1 in the series at the moment. Anders Jensen second, Roman Sixta third. Yeah, Roman Sixta from Czechia. Yep, that's top 3 of Super Twin Bike European Championship at the moment. Yeah. And once sadly, again, there's some struggle. Erling Oppheim, he got problems for 2 weeks ago. Then I don't think he had maybe 1 or 2 really good hits, but then something happens in every round, and that's I think is very sad, because this one is also one of those bikes that Rolfstad and his gang, the team around, they can run really fast. So next pair, preparing themselves in Super Twin Bike. It's going to be Frank Åslund in the left lane, Peter Rundström in the right lane.
Nej, det där tror jag är lite fel. Tror du det är lite fel? Ja, jag tror det. Det är helt fel. Pro Compact har vi inte kört i de här. Vi ska ändra. Oh, okay, sorry. Mm. Let's leave Peter Rundström. Forget that I said that. Don't forget him. But that's not Peter Rundström. Eller Peter Rundström. Vi har lite problematiskt. Vi ska läsa startnummer och sen ska vi få in det här rätt in i tidtagningssystemet. Just nu så står Peter Rundström och det där är inte Peter Rundström. Rundström kanske är här och då är han definitivt ute i på någonstans. Eller i staging lanes i väntan på att få rulla fram med sin lilla Honda Greenbird. Han åker en Honda dessutom. Just det, det är han ja. Vi ska väl inte anklaga honom på något sätt, men det verkar ju vara ett annorlunda koncept i Supercompa, eller Pro Compact, och det är 750 som gäller. Vi är inte där nu, vi ska åka Super Twin Bike, vi åker Nitro och här är det... Ja, jag kanske inte ska sticka upp, men vi förväntar oss 6 sekunders åkningar så småningom. Så småningom. Som sagt, vi har skickat ut en springare som har... Ja, det var till och med tidtagningschefen själv. Nu är det på riktigt. Nu är det på riktigt. Vi ska åka med Per Bengtsson in the left lane on the Beast. And this is, you know, it's also a twin, but you can hear different in the sound. Here's a supercharged parallel twin, yeah. Okay, perhaps we got he's running by himself, you know. It's a solo for him, yeah. Yeah. We talked about those kind of engines in this class, you know. You got V-twins, Harley Davidson based. Yeah. And this is a Triumph. Triumph based, you know, yeah. Still 2 cylinders, but side by side, going up and down at the same time, yeah. But it's done it so well over the years. Yeah. And we talked about the sound of the engine earlier. This engine, this is a mean guy, you know. It's the Beast for a reason. They used to have the starting number 666, now it is only 66. Yeah. Before was it the number of the Beast, you know, but... we got a green light. Yeah. 106 and looking 64. good. This is great round. This is a great round. 6:15. It is 6:15. Yeah. 348 kilometers an hour. This is a great round. They ran it very well for 2 weeks ago, then, but they only ran it in 200 meters. Now we're going all the way. All the way, yeah. So, 6:15. Per Bengtsson once again. It's great. This is a really great round. Now we got the right driver on the right lane, you know, Anders Jensen. Yeah, that's what makes a lot more sense. Yeah, exactly. And Frank Åslund to the left. I think we got a list, maybe. I hope this is updated. Frank Åslund, one of the best times this year, at least, 7:14, and Anders Jensen, 6:96. Okay. I don't know if they're personal best or anything, but I think it is actually, because that list there is usually pretty accurate. Yeah. And you can see, you know, Per Bengtsson
his personal best, still in the best at 6:14, and he ran 6:15 now. Yeah. So he's 100 right seconds. there. It's right there. It looked really, really good that run. Straight, and when things goes smooth, and they're not struggling, or they don't have to drive it. That's the quick and fast ones. Often. Let's go for 2 6-second runs then. Yeah, why not? Frank Åslund to the left, Anders Jensen in the right lane. I think we got something real good on the right, 113, and he's going hard right, but there's no he worries. managed, yep. 7:44, 2:15, Anders Jensen. And 8:26 for Frank Åslund, this one. Yeah. 250 kilometers an hour for Frank Åslund and 215, and actually very close to the wall on the right side. Only 215 kilometers per hour. It's a early shut off. Exactly. And I can't blame him when he's about 30 centimeters from. Don't you just put a foot on the wall, Haven't you seen Speedway? They use the wall to drive on it. Well, once. That was our Swedish all-star. He had a dream about it. I will try it in my last round, in my last race, going to the wall, Okay, Chris Van Immen from Belgium and Martin Bühler from Switzerland. Here we go. Yeah, and we are still in Twin Bike. Mm, 6:15 Per Bengtsson, Anders Jensen 7:44, Frank Åslund 8:26. This is the first round, and they haven't got any information about the track or how the setup for the clutch should be or anything. So very true. Yeah. First round or qualification on any track, it's a hard one. You don't know anything. That is more or less a test run. It is. And for a test run, 6:15 for Per Bengtsson, you have to do a really hard test because you haven't got a time and the moment, you haven't got so many rounds to try. No, true. Martin Bühler. And Chris Van Immen in the left line. Oh, problems in the right. Oh, straight to the... he's over the middle. Yeah. Yep. Crossing the center line. And it looked really, really good. Yeah. The first part out for Chris Van Immen there. 117, 60 foot. I think it's quite... Okay. I watch Per Bengtsson, and I if I do remember the right, I think he was down on 110 in 60 foot. Oh, okay. Yep. That's really good. And because the weight of these bikes, it's about 300 kilos or something. Mm-hmm. So there's a lot of mass. Exactly. It's a lot of mass. Even if there's a lot of horsepower, it takes a lot to do those fast numbers, the first numbers. And we mentioned that a couple of times before when you're talking about those wide rear slicks. Yeah. You can't really lean over in a normal way. You actually have to really move your body weight to steer the bike. And it's extremely important to when you stage them. So you got the right lane to do. You have to see the before the run. You have to stand perfectly exactly straight, or perhaps a little bit of an angle, but depending on how the rider rides it and how the bike is set up. Exactly. But most of the time you see them pointing exactly straight. And I think most of those teams know exactly how to stage the bikes to let them go as straight as possible. Yeah. So. Okay. I don't know how many Super Twins. Okay, I think there's 2 pairs left there. But at the moment, Per Bengtsson, definitely #1 qualifier at 6:15. Anders Jensen is second, 7:44. Frank Åslund is third, 8:26. That is a top in Super Twin so far. Yeah.
but more to come. Yeah, and I can see Marken Christiansen. He stands and waiting for. You have to brush the track a little. Maybe they found something. Yeah, it was. Yeah, he was over the center line. Yeah. So they're definitely working with the photo cells up there. Marcus Christiansen and Roman Sixta. They both are really great runners. I think Christiansen have run 6:07, Roman Sixta 6.54. That's the best. Okay. And yeah, I think it's a lot of more excitement coming up here. Exactly, and I think it's possible for Christiansen to do a really great run. Maybe not 6:07, but 6:15 also. Maybe he can go faster. Well, we're guessing at the moment. We definitely are. And we're always guessing. We're professional guessers, if you say so. In Swedish, we call it läktarproffs. Well, a quick cleanup in the left lane. And then we're ready for the next pair of super twins for the European Championship. There's also one interesting thing here, that is in each round of qualification, the first one gets, is it 1 point? I don't remember how, but it is actually points for best qualification. During the qualification. So every round of qualification, there is a point or a couple of them. Yeah. And looking at Super Street Bike last year, Jake Michael won it with 372 points. Luke Ferrugia from Malta came second, 371 points. So it's 1 point difference there. That's one qualification round if you get 1 point each. Yeah. So that makes those rounds very important to do the best, of course. But it's also very, it's difficult to make a really good first round. Of course it is. Yeah. And if you are on a new track, for example, or anything, so I think they're quite nervous before the first round of qualification, just to know how, because there are so many things that can be wrong, Yeah. Not that. I mean, those bikes aren't that particular about the weather. Yeah. They're running nitromethane, they're running blowers, most of them. And so the actual weather isn't that much of an importance. They bring their own weather. They did bring Always sunny. That was an old song, wasn't it? Bring your own weather with you. Maybe we can do it. Yeah. No, we're not going there. We're not going there. But the track. Yeah. The track is such a difference, especially when we're talking about those enormous horsepowers that we're talking about with the nitro cars. The track, the difference in the track, it is a huge thing. And for us, just spectators, I mean, it is a well-prepared two-lane blacktop. From our angle, it looks like black ice, and I like that when it looks like this. Mm-hmm. But it is actually, when we're talking about those horsepowers, that kind of acceleration they make,
the track makes a huge difference. And the reason why you can run that fast is in the clutch, you know. It's all in the clutch. Not all, but it's a lot of part of the deal when we're talking about those kind of vehicles. Yeah. The clutch. Make the clutch work for the track surface. I actually think they're not just brushing. I think they're scraping a little bit of rubber as well, aren't they? No, not now. They Okay. only brush it. It's only the brush, yeah. Super Twin bike. Marcus Christiansen won it last year. Per Bengtsson was second. Roman Sixta was third. But that's last year. But the reigning champion is about to come here, isn't he? Marcus Christiansen. Oh, in the last pair there. Yeah. No, yeah. He's right there. He's the next one on the left lane. Yeah, exactly. Orange. And he, if I do remember correct, he doesn't have any blower or something. No blower. It natural aspirated. So he's but still with the nitromethane. Exactly, so. But he doesn't put it under pressure, on the same way as many of the others. And his bike is also a little bit different. Yeah, it's built compared different. to he drives it. He's sitting more upright. Yeah, you can not upright. Yeah, kind of, but it looks different. And the style he drives it is different. And here we go. Yeah. Marcus Christiansen in the left, Roman Sixta to the right. We are still in Super Twin bike.
And a quick reminder to be low qualifier. That is 6:15. Tremendous run from Per Bengtsson a couple of minutes ago. Marcus Christiansen, the reigning champion, European champion. And I think we should have a little view, if you can, on Christiansen, see what he's doing at the 201 meters. Okay. If he runs about 3 seconds something, then we're having a really great run on the, all the way up to the 402 meters, which is the full distance that we are racing. Yeah. This is a great. Christiansen, that's a great run. 406, maybe 631. 6:31. That takes him into the second qualifying position. 106 in the 60 foot. And problems for Roman Sixta. Yeah, unfortunately, 13:07. Yeah, he's qualified. He got a time slip, but I don't think he's pleased with that one. Definitely not. Definitely not. Far away. Okay, so Marcus Christiansen, 6:31, 320 kilometers an hour over the finish line. And it looks, easy, Yeah. And no struggling or anything. And it actually was the very same thing with Per Bengtsson. Yeah. For some reason, I don't know how you can do it, but you get a feeling, you can see it, when he hit the throttle, or what you say, and kind of turned the exactly throttle, when they are leaving the starting line, and it just goes as it looks so easy. In some. Olaf Menzi, from Donshausen. In Switzerland, isn't it? Yeah. It's a bit far away, and I think it's quite strange how you can. Where do you run your drag racing? Well, under a couple of years, actually, motorsport racing was forbidden in Switzerland. Okay. And that doesn't make it easier. That doesn't make it easier. They have lifted that ban now since, I think, 3 years or something like that. But I think that is the reason why we don't have as many good racers from Switzerland. But we do have them. I'm thinking Bruno Bader, for instance. Exactly. Yeah. Those that we see in our races, they are quite good. Yeah, and for some reason, Olaf Menzi doesn't do any burnout, and he got up in smoke. Yeah. Directly on the starting line. And maybe they had a plan for it. I don't know. And he's qualified. I actually don't know how many bikes we have in this class. Not totally, so but we are. Oh, that was the last one. Yeah, okay. Yeah, so we have 7 of them now. Yeah, we're gonna go into another class, and it's top fuel bike. Here we go. Kari Rautanen in the left lane, and Peter Andersson to the right. Peter Andersson from Upplands Väsby. And he had a Hayabusa funny bike. I think it's a funny bike in the left lane too. Kari Rautanen also had a, methanol and turbo. Turbo, yeah. I think Peter Andersson goes on, fuel, gasoline. Oh, okay, okay. He doesn't drive methanol. Doesn't drive methanol, If I remember right. That's not... it's... well, I believe in you. I believe in you, sir. Totally. Please do. So, what can we expect for this one? I think Peter Andersson, he's gonna go in low 7 seconds. And he can do it anytime. And he's done most the whole bike by himself in his little shop in Upplands Väsby. Okay. And it's amazing finish of every little detail.
as it is on so many of all the vehicles in drag racing. So take a look in the pits if you have the possibility. But now it's Kari Rautanen and Peter Andersson. 7.30. Oh, Kari Rautanen 6.83. Yeah. Yeah, a really good run on the left, and 7.734 Peter Andersson. And I think he's not that. Of course, he's happy because it doesn't broke or anything. And if you see the line behind, you know, there's a black line on the track all the way. As you actually can see from where we're sitting, really, really well. So maybe he had a little much wheel speed, up to somewhere about 201 meters. And, you know, the bike are on the wheelie bars. He goes, you know, only one wheel in the ground. But isn't that kind of significant for those funny bikes? Exactly, that they put down the front wheel at 200, even 300 meters, So next pair coming up, that is Thomas Pettersson from Söderhamn in Sweden in the left lane. Exactly. And Luke Farrugia. And from Malta. Yeah, he drive. Last year doesn't he drive? Did he go on that bike? Does he go now? Yeah. I think he drives Super Street bike last year, so he moving on. Stepped up. Maybe stepped up. Those Super Street bikes are monsters, and they are completely different to drive. They are now wheelie bars. You got, you know, the size of the tire is really narrow. And they're having about 700 horsepower. Yeah. But we're going to see a little bit of Super Street bike later on. And there are friends from England then. They have travel here. So I like it, you know. Thomas Pettersson, as you said, from Söderhamn. He's doing this for a long time. And drifting towards the worries. wall there. Both of them have problems. And I noticed that Luke Farrugia, he left before the tree went down. Yeah, so we got a fatal stage or something. And he also took his bike towards the wall on the right side, really slowly, under full control. But if something happened to the bike, you don't want the oil coming out in the middle of the track. No, I don't think there's an oil in the problem. I don't think so either, but it's kind of professional to do that. And even more professional is if you know you have struggles, you know something is wrong, you can hear it, you can feel it, then stop. Oh yeah. Because if there's a hole in the engine, you know, so the oil can come out on the wrong place, and then you don't spread it all the way, just standing. Okay, we got Dimitros Pedridis from Greece in the left lane. Yeah, on the right lane. And that is, we actually are running Pro Stock motorcycle now. Okay, we switched the class there, sorry. Pro Stock bike. And it is... This is completely different. It is a little bit of comparing to Pro Stock on the side of the cars. Exactly. It is limited size of the engine, that is just carburetors. Yeah. Definitely no turbo, no, nothing like that. It's only natural aspirated. You don't have any boost and anything. And, you know, you drive it completely different than most of the other bikes. Here we got your full throttle, and then you let the clutch go, and perhaps the donkey kick you, and then it goes, you know. There has actually been I had a friend, I still have him. He is a friend of mine, kind of. I think I said, we got problems on the right, you know, Karl-Heinz Weikum on a Suzuki TL. That's not the most common bike in Pro Stock bike, but it's... Dimitros Pedridis, that is 754. Yeah, 275. They were speeding really good. Karl-Heinz Weikum 825.
But he gets problems all the way. He looks like a kangaroo most of the time then. But still managed, I mean, 276, he was faster actually at the top end there. But if you see at the 60 foot, he doesn't. No. He didn't get it, you know. Timo Savolainen and Charalampos Buzinis, all the way from Greece on the right lane. I think it's fantastic. You know, there are more and more people from Greece, you know, who drives motorcycle and race them. Oh, yes. All over Europe they are. Oh, we had that guy in Top Fuel bike. Oh, I forgot his name. Christer Abramsson. Oh, no. No. He's another guy. He was one of the first time I had acquaintance with the Greek in bike categories, but did it so well. Timo Savolainen in the left lane, if this is completely incorrect, his personal best, if you see at this list, 7.11. Yeah, and problems for Chalampos Buzinis in the right lane. He will broken line, so there's nothing to do. We can see him. We can see Timo Savolainen on his own, you know, on the solo run. Do we say solo run in English? I think they say by run. Yeah, but by run, I think that's when it's when you're on the elimination. This goes really good, and we got 7.45, and he's the fastest guy in Pro Stock bike. Timo Savolainen, that used to drag cars, went over to drove cars, and then he went over to the, let's call it the lower categories, and went over to Pro Stock bike and was shocked. Yeah. It has been quite a lot of discussion which drag racing vehicle launched the hardest immediately from the line. Exactly. And it's a lot of voices that says that is Pro Stock bike. I believe I can agree with that. George Lyman in the left lane, he drives an SNS engine, you know, there's a twin based on Buell. I think they're based on a Buell engine, you know, some sportsters like. But there's so much special in this, and they are quite expensive, and there's not much, you know, there's not much pieces to. If you broke them, then you get a problem. Jérôme Rougemont on the right lane, then he goes in a Suzuki, and that's the most common engine in all Pro Stock bikes all over the world, I would say. He got a hard hit on the right, but it doesn't look that good. Jürg, 726 for Jürg, 296 kilometers an hour. And I think he got a quite good run, 116 on the 60 foot, and then he 464 and 726. Yeah, he's a number one qualifier. Yeah. No one can take it from him. Not in this round. Next, maybe. And I got a lot of information from the audience and from the pit. I like that. We got a friend of ours, you know, Pippi. Yeah. He's looking at us, and I like that, because Pippi, he had some, you know, his knowledge on bike. I don't think there's second to none. No, and we cannot even 1,000 of that he can do. So when leaving Pro Stock bike, as we saw, Jürg Lyman went up there as number one with a 726. Timo Savolainen is second with a 745.
Dimitrios Pedris is 7:54. Karl-Heinz Weikum is 4th on an 8:25, and Jerome Rochemont is 5th with a 8:32. And we are moving on to Super Street Bike. Super Street Bike. And I am glad to announce that we have Matthias Bolin to the right lane. Okay. I haven't seen him on the tracks for a while. Yeah, not in this type of I have seen him at Tjura driving his in the class we call it gathoj. Okay, yeah. And yeah, it's a hell of a gathoj. When you drive mid-8s with his, his street with his street bike. And that's a real street bike. You know, you can drive it to the event, the racetrack. Yeah, okay. Yeah. And he drives 8:15 on something, 400 meters. That's quite good. But here he is in Super Street Bike. And I think it's really good and really fun to see him. And he's going up against Martsaklis Yanois from Greek. From Greek, yes. From Greece. Yes. Greece, you know, Greek. Greece. Are you a Greece. geek? You're a geek. But he's from... Stop it. Okay. Stop it. This is the absolute first round in Super Street Bike. This is one of the, it's tough, hardest. I actually think that this is the biggest category in any of the European Championship classes. Yeah, exactly. On two wheels. No, I actually think it is. Okay. Yeah. Overall, yeah. Overall for the European Championship. That's very possible. Some slip and slide on the right lane. He going, fishtailing. Yeah, but let's see. I think we got a point mark here. 7:17, 323 kilometers an hour. That is, let's call it the benchmark for the class now. That was the first proper run out for the Super Street Bike. I'm expecting 6-second rounds. Yeah, so am I. But I don't know if it's possible to do it. Not today, maybe tomorrow. But maybe later today. But as we said a couple of times, this is the first qualification run for them. The first run in all on this very track here at the Summit Racing Equipment Internationals. And this event is also sponsored by VP Fuels. Yeah, VP Racing Fuels. And Swecon, that is a Swedish company that is a really, really big company all over Sweden. I don't know if they're working outside of Sweden. I actually don't know though. Yeah. Google it. Yeah, okay. Nu säger jag som en chef. Är du klar snart? Okay, we're up and running. Willy Skinnars from Fetsund, Norway, against Yanis Pachalis, also from Greece. Greece, not Greece. Greece and Greece, it's different things. One thing I can tell, how do you, I don't know how to tell, but if you want to be good at something, really, really good, how do you do? You do it often. Yeah, also, you practice a lot. Practice. And I have seen Willy Skinnars all over the country. On every places I've been and do some track announcers and so on, Willy Skinnars has been there. And he had a bunch of runs in his body right now. So I think he's gonna have, it's gonna pay off. Yeah, it's going to pay off. Yep.
and is leaving very smooth. Most of those bikes are leaving from the line smooth. If you see how a Pro Stock bike leaves, there's a big difference. You know, here Ville Skinnars 7.36, 310 kilometers per hour, quite good speed. And if you for some reason, on the right, Janus, he doesn't get any timing slip. I think it's because he waited too long, so he's timed out. Yeah, okay. So That's quite possible. Yeah. You can see, I've seen Ville Skinnars a couple of times this year, and he got a lot of help. You know, you see the guy with the beard goes in the mid. Yeah. He's okay. We got a big. Something happens in the right lane. Elena Revelsi. Unfortunately. Is that oil? Yeah, I think so. Oh, okay. And then we have to... we got total possibility to just check out Agelos Semritsidis. Okay, same thing there. The starter actually shut him down. Okay, so we got definitely a situation now. Well, super street bike, as you said, they're leaving the line in a different manner. I think we got two things we got to point out to the audience here. There is no wheelie bars on those bikes. And they actually have quite a narrow rear tire. Agelos is on his way. I thought it was shut down. No. Okay, good. He got problems about 100 meters, and you know, you can't hit like a Pro Stock bike because you haven't got the big tire or wheel bars, as you said. And if you do that exactly, and here you're working with the clutch a lot, and also, you know, when you set up, you do the tune on the engine, you got. Here's a lot of computers. Mostly of those who drives super street bike are, you know, what did it say? Genius. Genius. Exactly. I like that word. How you do to make these bikes run this fast, because you have about between 600 and 800 horsepower, and you had a tire in the back. You know, if you have your hand like this is how much contact with the ground you got. This is really good radio. You're showing me your hand here. Yeah, because we're, you know, I get it. You got about the palm of your hand that's the to contact, the ground. That's exactly, a contact with the surface. track. Yeah. And then that contact, you know, this is, how much is it? Is it about? I got small hands, but you know, I like to eat Pringles. So it's take not a lot of. It's not a lot at all. No, it's take a lot of thinking to balance that exactly against 800, 700 horsepower. Let's say some of them might have a little bit more than 700. So if you let go from the starting line, if everything goes, you know, they're up in smoke. They can't do it. They can't do it. 1,000 of a second. But you can also see if you're going with a super street bike, and then after about 60 foot, you get 100 meters. Then the clutch is locked up, you can say, and you know the power from the engine is on maximum. You know, the pressure from the turbo and all that. So you can't use those 500-600 horsepower direct from the starting line. But after a couple of seconds, then you have all of it in your hands, and you can see, the speeds on the top end in this. You know, I think the record is about 360 kilometers per hour. I mean, that is a lot of power. I think it's quite fast. Of power. Yeah, it's cool. Okay, we got some oil down on. It's in the bleach box, and that's the right place to do it. Yeah, I think. It is. But we still gotta take care of it.
And here we go again for another continuing. Yeah, and another try. We'll continue qualification in Super Street Bike. And right now, you know, the number one qualification, Martsakalis Jaunis. It's quite easy to say. Isn't that an L? I think, no, that is an E. Okay. Ionis, yeah, okay. But on the track right now, on the left side, Erich Gruber from Ollen in Austria, and that is Agapidis Christos from Greece in the right line. We got 4 bikes qualified so far until we had this little incident that we had a couple of minutes ago. Let's see what those guys can do. Christos has run a 684 is his personal best, and you got 705. A really great round. Christos Agapidis, his run 705. Look at the speed, 330 kilometers an hour. Yeah. It's closing. That's definitely. 789 Erik Gruber. It's quite good done. Clemens Vallet and Dimitrios Kontarinis. And Clemens Wallet, that is a name that I recognize. Yeah. No, I actually thought it would be one of the top 5 from last year, but he isn't. We actually said from the very beginning, this is the first round of qualification at this event. And we said, maybe we're going to see a 6-second run. It isn't far off now. Now we have a low 7s, and I think maybe not in this now. No. Clemens in the left, 7.83, 306 kilometers per hour, and Dimitrios on the right lane, 7.45. And still, Agapidis is the number one qualifier, 705. But we have some bikes left. So anything can happen, you know. It's still open, you know. The window is still open. Oh yeah, definitely. Big time. Mogenslund, he's been here for so many years on the left line, yes. And Margot Schmidt, from Holland. Exactly. These are 2 fast-running drivers. Balancing a lot of horsepower without wheelie bars and a narrow rear tire. That's definitely what it's all about. Exactly. They don't use, you know, the slick tire. This is street tire type of. Mogenslund, the guy on the left lane, his personal best and 6.8. Problems for Mogens. Oh, now. And we're going to see Margot Schmidt all alone. Sounds good. Sounds good. 7.62. That takes her to the 5th qualifying position so far. I actually don't know exactly what happened, but his mechanic came running with a towel in his hand. There is probably a little tiny bit of oil there. That is there's a leakage. Really, really observant mechanic saw there. Very well done, sir. Very well done. The Margot Schmidt that we saw, right? She drives 7.8
6.2 and 303 kilometers per hour, and she is in the 5th place. But you know, I got a list, the personal best list. It's always interesting to see what the capability is over. And now 6.85, and look at its speed, 336. 336. Yeah, okay, yeah. it's quite fast then. And it's a couple of years ago since, as you said, you know, those personal best. It's time to do them again, you know, to make new personal best. And I hope, no, look, the sun is coming, and I think the sun is a reason so we can make those really good numbers. Yeah. Okay, unfortunately, Mogenslund have to go back to the paddock, and look at the engine. There was some. I didn't see if there was oil or if it's a bit of water or if it was some fuel, maybe, because maybe there's some oil. You can see what the staff are doing, what they are using for cleanup. You know, now they are using it called bilies. It's some chemical things, and you use it when there's some oil. If it's water, you just wipe it out. Yeah, wipe it out so it dries by itself. And if there is fuel, any kind of fuel, it will disappear. You just leave it. Yeah. Perhaps wipe it out, spread it out just a little bit. Make it thinner, so it's. It was definitely a tiny bit of oil, but I have to say again. Exactly. Fast reactions from the mechanic. It was really impressive there. But we got still. I think we got some big dogs in this class to see, and I'm looking forward to it. Oh yeah, I think we got 3 pairs left, maybe 4. If you're looking at Carl Thomas' mechanic right now, he's pointing a finger at the exact track that he wants his rider to do the burnout. Interesting. No, yeah, exactly, and that's the place you're gonna put the bike when it's going into that stage. And looking at Simon Giordmania. Why do we like really big burnouts? I love really big burnouts. And there's a reason. Maybe sometimes you get a new tire because you have to break it in, so it's going to work as a problem again in the left lane, maybe, or. No, they get him into stage. Yeah. And sometimes you want to do the first burnout of the day really big to make the tire warm, really warm. Definitely, if it is a brand new tire. You have to, in all classes, you know, if you see Pro Stock, they are experts on tires. Let's see, Carl Thomas from Great Britain on the right lane, and on the left, Simon Giordmania. Simon 7:23 and Carl Thomas 7:20 puts them in 3rd. So that was definitely an early shut off. If we talk about top speed, you know, this guy in the left lane, he's one of those who drives 360s every day. Not every day, but often, quite often. Daniel Donat Lenches. From Hungary. I don't know if he got a record of speed in this class, but I know he had it for time ago. It is. It is. Still got the speed record. 6:54 in ET and 370.9 kilometers an hour. Maybe I can ask if I can borrow his bike and let you go with me. Okay, let's go. See what Daniel can make against Lamprolos, Janos. It's quite different. 7:35, 333 kilometers an hour for Donat Lenches. I think we can't say he's got a problem, you know, but he doesn't
He's not in it, you know. He doesn't find the setup yet. He's not in the window, as you said a couple of minutes ago. So, okay, when leaving Super Street Bike, and the last of the European Championship classes for bikes, that is Agapidis Christos at 7:05. That is Matsiaklis Ioannis in second place, 7:17. Carl Thomas, 7:20. Simon Jormania, 7:23. And Rudi Sorsa, 7:27. That is the top 5 when we're leaving Super Street Bike from this first qualification round at the Summit Racing Equipment Internationals. Exactly. We're going in... To Pro Modified. Exactly. We're going in the cars, you know, the FIA... Part of it, yeah. Yep. There is... FIA is the government body for cars. Yeah. And FIM is the government body for the motorcycles. Marcus Perman from Tyresö, Stockholm. He's running against Patrik Wikström from Göteborg. För det som är roligt, nu tar vi lite på svenska där mellan Patrik Wikström från Göteborg. Men om du pratar med han, då är det nästan så det kan komma glimta lite jämtländska däremellan. För han är ju som från Östersund från början. Ja, Patrik har varit borta ifrån den här klassen. Och det var väl förra året han dök upp igen efter ett ganska långt uppehåll. Han hade ju kvar bilen, så det var väl dumt att den skulle stå där och förringas, tänker han. Och det är kul. Han gör det likadant som han gjorde för, jag vet inte hur länge sedan han var låg och fightade sig toppen i ProMod. Det är 5-10 år sedan, ja, säg 10 år sedan kanske. Och just det här att han gjorde mycket så här innovativa saker. De gjorde väl ordning en egen kompressor och lite sådana saker. För det fanns, då fanns det väl såklart kompressorer också att köpa. Men idag kan du ju handla en Mike Jannis kompressor för x antal $1,000. Och den bara fungerar. Men de här ville ju göra någonting lite annorlunda och få det att funka. Så Wikström då, nu blev det en solorunda för han av någon anledning. Perman, han går upp emot Mats Eriksson i nästa par. Ja, Patrik Wikström, he's from Sweden and we are in the first qualification round in Pro Modified. And as we said, Patrik Wikström used to be one of the really most important contenders, and we believe it is something like 10 years ago. I think so, yeah. And it's been away and turned up last year. I think it was last year when it turned up. And here he is again, Patrik Wikström. Exactly, Pro Modified. What can we do? Three different kind of engines. A blower? That is methanol and blower. Yeah. That is nitrous oxide. Yeah. And huge engines. Exactly. And then there is a turbo way of doing it. I'm not sure, but I think it's legal to have 930 cubic inches in Pro Modified if you go... With the nitrous oxide part. 930 cubic inches. It's quite a lot. Let's see what Patrik Wikström does. Yeah, his first car out in Pro Modified. 1 or 2 60-foot, and then he shut it off. Yeah. I think that was definitely planned. Maybe, and I think he got some tire shakes, and he's he knows that tire shakes is bad. Yeah, exactly. For the car and him, for physical, and definitely for the car as well. Oh yeah, but it doesn't look that bad if you can actually see his track there. It doesn't look that bad, the tire shake. So I still think it was planned to just do a kind of a 60-foot-ish run, first run out. Yeah, but we talked about it earlier. You can afford to do so many test runs. Oh no. Because of the points, you know.
If you want to be there, you have to do really big hits and do your best. Yeah. So But I actually don't. try to earn those Yeah. single points, in the qualification Oh rounds. yes. Next up, Marcus Perman, and he's against Mats Eriksson. Both of them In from that Sweden, yeah. beautiful Ford Crown Victoria, Exactly. 56. I read somewhere that this is the last season for Mats Eriksson. Yeah. No, in that car. Exactly. He will do some stock superstock. Both him and his son LG, that is always on his side on the track, will start running stock superstock with one of the 4 stock superstock Mustangs that's standing there in the a modern one, or yeah, in our way of seeing it, modern. Yes. Okay. Yeah. The one you were talking about earlier. Oh, great. Yeah. But I actually don't know. I know some is super stock, some stock. But let's leave that now, because he's still racing in Pro-Modified, and here he is with that. And we've seen this before. People have told us, "I'm going to in retirement." Yeah, of course. Yeah. But we don't believe you. We've seen this before. Perman, Eriksson. Mats Eriksson, definitely, he can run a 5th second, 580 something. Perman, I think he's been down to 602 or something. And I would like to see him made a 5-second pass. It would be awesome, What about doing it in the first qualification round? No. You can do it anytime. Yeah, he's welcome. Do it. Just do it. You're talking about the clutch management? Yeah, but they don't drive with clutches, No, they have. Well, there is still definitely a clutch there, but yeah, but you don't. You don't have a pedal, No, They're using turbine, but I don't know what. Are they both using the kind of Bruno drives? Bruno drives, yeah, with the converter instead. Converter, exactly. Oh, okay. I thought Mats Eriksson still used the old clutch system. No one in his team does the hands, They're okay. You can read about if you see the team, and some of the guys have black hands, They are definitely using the old type of clutch. Exactly. Yeah. I think there's no one in Pro-Modified who drives. Yeah, maybe Walker Persson. Yeah, well, okay. I think there's some of them do it, but that's not many of them. Micke Gullqvist and the Dodge Daytona. And Olof Andersson. It's a classic Chevy from '57. Oh yeah. It's stock. Kind of ish. He told me it's stock. An interesting thing that Micke Gullqvist stepped into another car. Yeah. That's not his car. No, he used to drive a Camaro. Exactly, Yep. but his. We talked about it a little bit earlier. The when people say I'm going to In retirement, and they show up in a different car. Yeah. And he drives Micke Johansson's car. Yeah, I think from the beginning he just do it for some test, to see if there's something we can do about a car to make it go faster, and then he's still in it, He still drives it. But I still think he does a lot more than just drive the car. Yeah, of course. He's a really great tuner. With all his experience tuning cars, I think he does a lot of more than just driving the car. I know that Micke Gullqvist he helps other teams as well. With the tuning. For example, Olof Andersson. I think they are neighbors with the shops, the garage. Oh, okay. So when they don't ride the Pro-Mod cars, both of them problems from both of them. Exactly. A little too much. This is going to be really, really interesting later on, because in the European Championship classes,
you do have a particular starting order for the bikes and for the cars. And in theory, that is the slowest cars and the slowest bike go first in every qualification session. That is, of course, in the first one that we have now, not all of them were in England. No. So that means doesn't really turn out that way. But It's going to be really interesting now because we have Roger Johansson, one of the guys that runs nitrous oxide and a huge engine in the left lane, and Åke Bagan Persson in the right lane. And none of them can be considered a slower car, even though they're here at, what, third pair or something like that. Exactly, both of them. I think Roger Johansson is one of the fastest nitrous cars in Europe. 580 something, maybe faster than that. Åke Persson, I don't remember his personal best exactly. Neither do I, but I do know that he's a main contender. Yeah. And if I don't, I can say anything. Everybody believes what I'm saying. No. Åke Persson use clutch, you know. So they had a little bit more work between the rounds to rearrange the clutch to make it perfect. Ja, Åke Persson, right lane, as I said, 588, his personal best. It's a new day. 79, Roger Johansson, 579. That's the best rounds they ever have had. It looked really good on the right lane. Also in the left lane, actually. 645. 703 for Roger Johansson, 268 kilometers an hour. That is an early shut-off. Yeah, but you can see... 645, 306 for Åke Persson. That's the same. Yeah. But you are quite often looking at the 60-foot star. Okay. A big difference. Åke Persson, 0.95. It's okay. That's definitely okay. Yeah. But 110, the Roger, it's not good. No, it's not. He's usually quicker than that. And you can see because of his running, you know, fuel and nitros, he had 1 or 2 pedals. Yeah. You can see from the smoke or the flames. Smoke yeah. And a pedal and nitrous car isn't the right way to drive it. It's a little bit like a nitro car. Exactly. Can't pedal it exactly how you like. Okay. Next pair coming up, that is Fredrik Fast Freddy Fagerström in the left lane and Jens Lönngren in the right lane. A little bit of a cleanup in the left lane from Roger Johansson. The crew looks pretty relaxed, so I don't think it's any big mess out there at all. No. Just a quick wipe off. It you know, you see the staff on the track and now the crew, they work hard all the time. And the reason is that you want to have, you know, you want to have the track really good all the time, because if you let it go,
it takes a lot of work to make it great again, you know. So that's why you are working with it all the time, even small, tiny drops, and you see something, small stones, you have to brush it off just to keep the standard at the highest top level. Exactly. And since we are talking about a European Championship round now, it definitely has to be in perfect condition. Yeah, as good as it could be. And I think we have done quite good job on it. And a wonderful side-by-side burnout. Yeah, and Fredrik Fagerström, he runs really fast both ways, you know. Oh yeah, he set his record. That is a little bit of his trademark, isn't it? Yeah. And they have traded the runner, you know, because the old one, Björn, he was worn out. Yeah, he's worn out, and he have both of his and one of his son. Both of them are really good, you know, drivers in enduro. The youngest guy, Nisse, is one of he's a really. They go around the country, and if they're running enduro, they're definitely fit as well. Yeah, and that guy Björn thinks that can't be so hard to run. I've done it before, so that wasn't the best idea he got. So he's not in shape right now to run. That's why he stands behind the car. Jens Lundgren. What do we know about Jens Lundgren? Not much. Do you have his personal best there somewhere? No. Let's watch it. Okay. Both of them going. Freddie is definitely all over the track. A little bit better. Yeah, 6:12 in the right lane. Way better for Jens Lundgren. 6:12. Exactly, and I think that's one of the best runs. And if I don't, I think Jens Lundgren most of the time do only 200s in top door slammer. Top door slammer, okay. And runs pro modified. Maybe he did it last year. Okay. So well, he definitely small did steps and faster and faster. He definitely did it good enough to be low qualifier so far in the pro-modified category. And he made a great numbers, you know, and the short numbers, good reaction time. 1 second exactly in the 60 foot, and then all the way. I think 6:12 is quite good run. In the first round. Well, it definitely looks like the crew looks really happy. Yeah. So good. Well done, Jens Lundgren from Jakobstad in Finland. And then, next pair coming up that got the order to start the engines right now. That is Jan Brännvall. Yes, small block Chevy. And of course they're running nitros in it. But correct me if I'm wrong. Yeah, Benestrand used to drive another class before he stepped into pro-modified, didn't he? Yeah. They have run top door slammer for many years. Yeah. Before that, they had the Volvo 240 in Pro Street, and they drove it for many years. Then stepped up, they changed cars and drive in top door slammer, and then with this car. It fits in pro modified, but the team is still the same, you know. Same guys. Has it been for many years? Since the beginning. That's cool. And they live not so far away from me, so I've been in the garage, in the shop, and they are. There's a big knowledge, and it looks really good in the right lane. Benestrand all the way, 6:11. 6:11, eh? Yep. That's really excellent. And Jan Brännvall, something went wrong there. And not with the car. Look at the time, 5:01. And I think we got some problems with the timing equipment. Could it have been the Benestrand's parachutes? Yeah. Somehow.
And it could even be not the chutes, it can be from the exhaust, you know. Yeah, The you're angle right. of the exhaust can make blows. Yeah, okay. blows Yeah, time, yeah, and yeah. they can move them. And we can see all the way here, you know, the last center block, if you said so, those orange reflections stuff, it's moved away. That makes an incredible Time for Jan Brännvall. Exactly. Yeah. Well, we do know that Jan Brännvall has had a lot of help and is going in the right direction. Yeah. But a 501, no. No. You know, we talked about small steps. That would be a yeah. Sometimes it happens.
Ja, vi har en saneringssituation nere efter mållinjen, en bit ner där. Inte någon jättekatastrof, men det kommer att ta ett par minuter. So it's a bit of a cleanup down at the end of the track. That it's not a huge one, but it will take a couple of minutes before we continuing qualification in Pro Modified car.
Jag ser att det är nu är det stora sug- och blåstrucken ifrån All Transport i Gävle som gör det sista där uppe. Så nu är det inte långt kvar innan vi är igång för fortsatt kval i Pro Modified. Där vi just nu har Benny Strand som kval, 1 på 6.11. Jens Löngren kval, 2 på 6.12. Åke Persson 3 på 6.45. Roger Johansson 4 på 7.03. Det är toppen på Modify just nu. Och nu är det inte långt kvar innan vi kan fortsätta kvalet alltså. Ja, och uppstartat. Nu har vi fått en ordentlig sanering som gick väldigt, väldigt fort där uppe. Ja, det var som man meddelade tidigt så var det ganska mycket olja, men det gick fort att ta hand om den. Vilket min gissning är att det var motorolja. Ja. Vi har Peter Kunz där ute. Ja, ifrån Hässelby. En av dem som åker lustgasmatat. Vet inte hur stor maskin det är, men det är väl återigen en sån här det ska tippa på att man åker, ja precis, man åker nog en 900 kubiktums-maskin. 903 eller till och med 900 mer ändå, 930 någonting. Det är 599 som personbästa, så han är ju inte en av de här supersnabbaste, men han har inte hittat riktigt dit. Nej. Men han har åkt en 5 sekunders resa och det tycker vi om. Och vi tycker att det vore ännu kulare om man kunde få se det igen. Ja. Och som sagt, det är inte världens enklaste att hitta in i det här 5 sekunders området. Det krävs mycket. Och har man fått smak på det? Det är konstigt det där. Du kan hålla på att trilskas i flera säsonger. Och sen tippar man över kanten. Och sen sitter det där. Ja, och sen går det. Inte av sig självt kanske, men det känns som att det bara är. Noggrann instagning. Det gäller att försöka hitta en rak linje ända ner mot målet. Är det Jallo Mäkema som hjälper Peter Kunz in där? Det såg nästan så ut. Jag tror nästan det. Big problems. Oh! That was actually one of the strangest run I ever seen. I think there's a lot of oil on his rear tires. It's got to be some oil on his rear tires there, yeah. Didn't leave the line exactly as he should. No, and then he didn't hit the gas in anything. Almost anything, no. Just something. Slid and slide and into the wall. And pretty hard as well, actually. So sad. Definitely. Vi får se vad som sker. Spottersna är ute och tittar på vägen ner.
Märkligt. Saker och ting kan hända och det går så fort. Även fast hastigheten inte var så hög den här gången. Och det är ju skönt för det är som farten som blir besvärlig Ja, i exakt. sådana här situationer. Vi får avvakta lite grann och se hur det går och vad som händer. Om vi behöver göra en sanering där nere vid Peter Kons. Vi håller väl en tumme för att allting är okej med honom. Det är det viktigaste. Bilar kan vi laga alltid och bygga nya. Men det är svårt att få till en sån där care.
Och det välbekanta ljudet av uppstartade Pro-modified bilar. Yeah, we are up and running. We got Kim Christiansen in left lane in a Pontiac, and then we have Bruno Bader in a split window. And as we talked about earlier, it isn't that many racers from Switzerland in drag racing, but we do have a few. Yeah, and Bruno Bader is definitely one of them. And I think he's all over the world now, not in all over the world, but in Europe. He run a lot of races. Well, didn't he win the Top Door Slammer event down at Mantor Park a couple of weeks ago? Exactly. So, Kim Christiansen, the guy in the left lane with his Pontiac Firebird from 1968. He's a personal best, 5.91. Bruno Bader, as we see in the right lane, in his Corvette from 1963. They call it split window because of the... Yeah, it's the split window. the rear window, yeah. 1 year only. Exactly. I can't remember the exactly time, the exactly personal best, but I wish and I think we can find it somewhere. Now we can find it here. Yeah, okay. And it's quite fast then. 5.84. Oh. Whoa! We got two cars that was all over the track, and Bruno Bader did a really, really good driving job there. Yeah, and he hit the center line, and almost on two wheels. Exactly, almost on two wheels. Some of the timing equipment broke, so we see they had to pick, the reflex stuff. The plastic. Yeah, exactly, the plastic. Middle, so they have to pick them up and do some cleaning. And I think the cars are okay. We have some small things on the track to adjust. Pick up and replace. Exactly. So it would be up and running in a couple of minutes. Oh yeah, definitely. Because it's just some small things to clean up. And that was definitely a save from the driver. When we're talking about Bruno Bader there. But he saved the situation really, really well. We can say he done it before. Not that kind of things, but he drive this car for so many times, so he feels in the seat, in his back. And and it goes so fast. Once things happen, it happens so fast. So you have to react almost before it has happened. You feel it in your bottom. In your bottom. Yeah, exactly. So now, but it makes people think why things happened. Okay, and then make me think why things happens, of course. So I hope. Well, it's quite clear that they overestimated the track. Yeah. Let's see what next pair can do. That is Stian Ruus. Exactly, and he made a really good passes and runs in the last week at Gardermoen in Norway, yeah. And finally, they have working hard to get it, but now they're in the 5th second window, as you said. I don't remember exactly them. If I
do remember right, it was 5.80 something. Oh, really? Yeah. Okay. And that cars, the yellow Corvette, the yellow and green Corvette stands and waiting. It's a really fast car, and all the team has a lot of experience, so they should make those passes all the time. But, but they had to find it, you know. Yeah, we have another really experienced racer. That is David Vector in the right line. Exactly. So it's going to be interesting. Yeah, here. but they had to have some problems in England. They have to rebuild the body. Something happens, so it's been a little bit scratched. David Vector has a personal best. He's a real fast guy, you know, 5.76, and in the speed, you know, 397, almost 400 kilometers per hour in a blower car. That's really good, because the fastest car, you know, the highest top speed, it's usually turbo engine and turbo cars, if you can say so. If we're talking about the top speed, exactly. Yeah. The kilometers per hour when you pass the 400 kilometers, 402 meters. Okay, David Vector in the right lane from Holland. A long straight burnout. Exactly. Oh, it looks so correct. Exactly. I had a really good feeling that Stian Rusanes from Oslo in Norway, he also made a really, you know, straight, disciplined burnout. Exactly, there, and it's so powerful, something, you know. And David Vector, he's one of the guys who always fights about championship. So he had a lot of experience. He had a really good car and a really good team with his wife, Elin Lindegren, who stands on the left of the car. She drives that car sometimes, you know. Oh, I didn't know that. Yeah, she tried to drive it. And yeah, and she's from Sweden then. Well, it definitely sounded Swedish. Yeah. Okay, we're going to the starting line. Stage lights are up, yeah. Both in stage, we got a green light. Problems for David Vector. It looks better in the left. Yeah, 586. 586. So excellent. Nice. Really good work from the guys around the car, in the team. 586 and 386 kilometers an hour. I'm sorry for that. Yeah. Oh, I was a bit excited, I have to admit. So Stian Rusanes now low qualifier and the only one in the 5-second bracket when we're talking about Pro Modified car so far. Exactly. So far. And I have a feeling that the numbers that Stian Rusanes had in this run are there for a reason. A really hard work, paying off. Paying off. And we're gonna get used to see them in the low sixes and then the 5 second. Next pair up, Michel Thoren and Mark Harteveld. Both of them from Holland. Both of them are really fast guys. And I think, let's see, Mark Harteveld in the right lane, he had the 581 as his best, and Thoren 579. Harteveld is at the moment 5th in the European Championship standings. Hmm? And at the same points, also number 5, Michel Thoren. Yeah, they're following each other. Definitely, so, yeah.
you know, we talked about it a little earlier. You know, that you must go for the points, those small points in every round or every qualification round. That can be so important at the end of the year. I'm actually a bit pumped up at the moment. It's going to be so interesting. Both of them experience problems. Yep. And I actually would like to see the tracks from Michel Torrens' car there. I think he ran into some serious tire shakes there. yeah. Quite good 60 foot from Michel Toren, 0.93. That's quite good, I think. And then something happens, you know, the tire shake. Hartefelt, I mean, 1.5, that's Up in smoke directly from the starting line. Nowhere near where it should be. No, exactly, yeah. Next pair up for the qualification round is Jere Rantaniemi. The reigning champion. Yeah. The reigning champion. And Andres Arnover. And Andres Arnover is currently #1 in the series. And it's quite interesting. We're talking about #1 in the series. And we are in the middle of August, in the beginning of August. Yeah. And it actually has only been one race, so that it sounds strange, but it is only one race, and it all comes down to the main event in May at Santa Pod Raceway. Okay. So it has been quite a long summer holiday for the European Championship. Exactly. So Jere Rantaniemi and his team have a lot of time to do some sauna back home in Finland. I think Jere Rantaniemi passes the 50 just a couple of days ago. Oh, okay. So I think he's born in the same year as me, but he's way older than me because my birthday is in November. Oh, so I'm okay. still Yeah, young. yeah. I think I'm not gonna say handsome. Don't do At that. least young. Don't do that. So the number to look for, that is 586 from Stian Rusonäs. And both of those guys. Just a couple of minutes ago. Yeah, and I think both of these guys are capable to do it. Absolutely. They only have to find the right combination for this track, for this moment here. And it's two turbo cars, and if they have rated the track correctly, they have quite good chances to, you know, do the setup on the cars and make them maybe not so much power directly from the starting line. Or if you see what's happened for most of the cars, some of them have got up in smoke directly from the line. Yeah. But if you see some, you know, data from the track, some of the cars have problems. A little bit further out. Yeah, 70 meters or something. So maybe you have to adjustable, you know, the power from the engine. I think they have to take it a little bit more easy to just make passes, you know, clean passes. I mean, it's always so easy to just watch. It looks good. Well, 591 for Andres Arnover.
591, that takes him into second qualifying position, 395 kilometers an hour. The speed is 395 But it's a turbo kilometers an car. hour. It's a turbo car. They have a lot of they have the power speed in there. the top end. 395. I just got curious to have a quick look at the Pro Modified record. I think it's 416 in the top speed or It's something. 418. Tero Laukkanen Exactly, Tero Laukkanen with his Ford Mustang. was actually here on this track, but a couple of years ago. So when leaving Pro Modified car, Stian Rusones is number one with a 586, a storming 586. Andres Arnover is second with 591. Benny Strand is third with 611. Jens Lundgren is fourth with 612. And then we got Åke Persson on the 645. And we got 17 cars qualified so far. And we're only going to run a 16-car field. So outside at the moment, well, we are talking about the first qualification round on Friday. So lots of things going to happen until we comes into the last qualifying session on Saturday. But outside the ladder at the moment, that is Mark Hartefelt. But, I mean, I'm looking at the bump spot at the moment. It's definitely not there. That is 20 seconds, something like that. So, yeah, it's going to change. It's going to change. But I think Stian Rusones did a statement there with his 586. And I think you said that was a new personal best, wasn't it? I'm not sure. We're going to look here at my papers. Stian Rusones. Oh, yeah. But I don't think we have the race from Gardermoen in here. No. So far. Anyhow, it was a real good... Fantastic round that one. Fantastic round that one. Jaha, vad har vi på gång då? Jo, vi har Top Metanol. Top Metanol Dragster och Top Metanol Funny Car. Och jag tycker mig se att vi kommer att få någonting som vi fick en liten försmak av på den förra tävlingen här. Nämligen den första A-Fuel Funny-caren. Det är alltså en Funny Car som går på... Klassen heter Top Metanol. Men man kan åka nitrometan om man inte har kompressor. Och det har vi flera exempel på dragstersidan. Men den första i Europa när det gäller Funny Car, det är Stavlundarna. Hampus bakom ratten. Och man har sagt uttryckligen att man jobbar långsamt framåt med den här kombinationen. Och vi var ju här, du och jag, i juni och tittade. Då fick vi se ett par uppstarter i alla fall. Ja. Sen vet jag också att man var uppe i Piteå och körde på nästan hemmaplan, får man säga. Ja. Då såg väl... Skellefteå-pojkar. Ja, precis. Ja, och då gjorde man väl lite längre än 60-fotare, va? Då var man väl uppe på en 100 meter, någonting sånt där. Men jag tycker att de jobbar helt rätt. Långsamt framåt hela tiden. Nitro är ett jäkligt svårt bränsle. Grejen är att du har med dig ditt eget syre i bränslet, vilket ju kastar omkull allting man har lärt sig. Jag kan säga att när det gäller att tuna en fuelbil, då kan du ta allt du har lärt dig om bensindrivna bilar och bara skrynkla ihop och kasta över axeln, för det stämmer inte längre. Nej. Så Hampus Stavlund, the first A-Fuel Funny Car we do have in Europe.
they are really working in slow progress, and they say we got to continue doing it slowly ahead. Yep. So they do have about 100 meters run in them from I think up in something north. like that. Yes. Yeah. A couple of 60-footer. And they say we are not going to push it. We are going to work slowly. We have no intention of racing for the championship so far. Slowly ahead. Ja, Hampus Stavlund. Och undrar jag om de körde med ett trottelstopp som var satt lite väl lågt. Men återigen, förvänta er inga mirakel från Stavlund-teamet. Än så länge vill jag påpeka, än så länge. Låt dem jobba framåt i lugn och ro med den här uppsättningen. Sista detaljerna på Hampus bil, samtidigt som vi ser kvalettan i Pro Modified rulla förbi läktaren. Jajamensan, riktigt rungande applåder för kvalettan. Stian Rusonäs. Vilken körning han gjorde. David Begter också här strax efter. Men nu lägger vi fokus på Hampus Stavlund. Var ju... And right up in smoke from the starting line. Yeah. Maybe a bit expected at that really poor burnout. But one step further in finding the way to run an A-fuel funny car. Team Stavlund. Yeah. And as that team said, we have no intention whatsoever of being competing in the championship this year. We're going to work really slowly ahead. And I think that's the right way to go. That's definitely the right way to go. 60 foot, 177. Yeah, way out. Yeah. Describes how he was jumping at the hit. He right up. Went right up, on the wheels. But at least they can take with them the reaction time. Oh, 400ths of a second. That must be good. Kind of good. That's good. Yeah. Well, definitely in a nitro car. Yeah. But going ahead in top methanol, I like to see how the situation is in the championship right now, and that is Timo Haberman. He's leading the championship in this very moment. Tony Bryntesson is second. Tina Höst Nedregård is third. That is the top of top methanol so far this year. Yep. And here we go with Isak Lag. That is running an A fuel as well. We got the nitro combination.
Nitro without a blower. You're allowed to drive that in top methanol. Och till publiken, det här är väl det första vi har i nitro på bilsidan. Passa öronen. Passa öronen, så ja. Short burnout. Isak Lugg, that is the son of the other Lugg. What's his name? Father, running forever. Johnny. Johnny, yeah, thank you. And I liked it. If you look at the details, Isak's team has got the same shirts as Johnny's team, but switching the colors. So, looking at Isak Lugg. And straight up in smoke for Isak Lugg as well. So, yeah. I mean, I definitely don't like when the runs goes this way for the teams. But we got Hampus Stavlund som low qualifier at 15.7 seconds. Second is Isak Lugg at 18.9 seconds. Definitely not the times you used to see in the top methanol. So next pair out, that is Johnny Lugg, that I know has been struggling with tire vibrations. But as soon as they find the solution to that problem, they definitely will be one of the top contenders. Silvio Strauch, running methanol in the right lane. Yeah, engine ghost. Two different combinations. Yep, Lugg running also an A fuel car, nitromethane without a blower. Elegant. Yeah. Two side-by-side burnouts from Johnny Lugg with the nitro car, and Silvio Strauch with the methanol and blower combination, which is the combination up until 2 or 3 years ago. That what was we used to see in top methanol. Yeah. But times are changing. There are quite a few of these A fuel cars now, running really, really well. Have you seen the details between Isak Lugg and Johnny Lugg's team shirts? They are opposite of the colors. Oh, okay. You can see if you look to the right there, Isak's shirts are yellow and black up in the top, and Johnny is yellow in the top and black. How confusing. Yeah. And Isak's team is A Fuel Team Sweden Junior, but you can't see senior on. Anyhow, left lane Johnny Lugg, right lane Silvio Strauch. Silvio Strauch is disappearing in a
cloud of smoke up there. I don't know if that was from his car or He was drifting real long to the right. it was really, really tight to the right side. But a 553, 422 kilometers an hour puts Silvio Strauch at the top of the top methanol so far. Yeah, and Johnny 756. Yep, 756 for Johnny Lugg. Yeah. Still hasn't solved his problems. Next pair up, we got a funny car that runs on methanol, which is the usual way of doing it in this class. And Sandro Bellio is always a contender. I think he was second last year, wasn't he? Top methanol. Sandro Bellio won last year. He is the reigning champion in top methanol. Oh, yes. And if you're looking at the series this year, fourth. Yeah, you have the Habermans who made a comeback. Oh yeah, with kind of shout out with a new European with record. A bang, yeah. First event at Centerpod. Is it one of the cars up there that can't get off the track by itself, or do we have a little bit of a cleanup? I think it was Silvio who was still on the track, but they just helped him off. Okay, yeah. The clutch locked up, perhaps. Makes it really, really difficult to get the car off the track there. Yeah, as soon as we got that car off the track, we have Sandro Bellio waiting down here and Tina Höst Nedergård. Tina Höst som också har valt att gå på A-fuel kombinationen.
Okay, 2 cars started down here. Sandro Bellio in his funny car, methanol funny car on the left lane. Tina Höst Nedregård, A Fueler Dragster in the right lane. And as you said, Christer, Sandro's car, we can say big number 1, who tells us that he is the reigning champion. He's the reigning champion. Oh, yes, he is. At the moment, 5:53 from Silvio Strauch is the number to beat. Is it Silvio coming back in front of the grandstands? Oh, Isaac. It's Isaac, yeah. Isaac Lag. Sandro Bellio, the reigning champ, what can you do now? Tina Höst, what can you do now? Tina storming. Tina rakt straight as an arrow, 5:62. That's good enough for a second qualification place in the qualification list for Tina Höst Nedregård. Yeah. Straight as an arrow without any violent moves at all. So right now, Silvio Strauch as number 1, Tina Höst Nedregård as number 2. Johnny Lag is second. It is third, sorry, it's third. But that is probably about to change when we have Tony Bryntesson in the left lane. And The guy that somehow started the A-fuel thing in the top methanol. Stavlundarna framför läktaren, ger dem en riktig värmande applåd. De kommer att få det här att fungera jättebra med tiden om de jobbar som de har bestämt sig för att göra. Långsamt framåt, steg för steg. Det vi väntar på nu är väl att det ser ut som vi har Sandro kvar nere på banan. Hade ju inte, det var inte en problemfri runda det där 865 140. Nej, inte alls. Men det räcker en kvalfjärde plats än så länge. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Men vi hade ju Hampus och Isak som i stort sett stod rakt upp. Ja, ut från linjen, ja. So what we're waiting for that is Sandro being pushed off. Sandro Bellio is being helped off the track up at the end of the track. Oh yeah, here it goes. I can see the side of the car now. Yep. Tony Bryntesson in the left lane, Timo Haberman in the right lane. Yeah. One that runs A-fuel, one that runs methanol and blower. Timo Haberman, that has been away from the sport for a couple of years,
did a comeback at the first event of European Championships in May, the main event, and immediately set the new record for top methanol dragster. They actually ran a 5:19 and 451 kilometers an hour. Yeah. And actually, this is the two fastest guys in Europe in this class. Oh, okay, here we go. So Timo with the new European record for 5:19. Tony's best time is 5:23. That is put up in 2024. Last pair out, as we said, in top methanol. Yeah, and as always, when we're talking about the European Championships, the theoretically slower cars comes first. And this is the last pair, so yes, that works, because these two are the fastest ones so far. Tony Bryntesson in the left lane, the Haberman brothers with Timo behind the wheels. On the right side, getting into pre-stage, both of them. Here we go. Oh, side by side. Oh, 546, 542, side by side, all the way up. 431 kilometers an hour for Tony Bryntesson, 429 for Timo Haberman. That was quite a side-by-side race. But I'm impressed, guys. I'm really, really impressed. So a new low qualifier in top methanol dragster, that is Timo Haberman with 542. Tony Bryntesson is second with 545. Silvio Strauch, 553. Then we have 562 from Tina Höst Nedergaard, and then Johnny Lag 756. But I mean, number one and number two, that is totally incredible. yeah, and Johnny was sitting in premium seats watching that. Yeah, yeah. The teammates. Yeah. And it's time for Pro Stock, one of my favorite classes. That is the reason why I love it so much, is that it's so tight all the way. And that is because of those strict regulations in the class. That is no blower, no turbo, no nitrous oxide. That is naturally aspirated 500 cubic inches of engine, 2 4-barrel carburetors. And that means that often the races, when we start to eliminate on Sunday, is often decided by centimeters up on the finish line. Really tough, interesting class. And there is a little bit of a cleanup. I think it's one of those really quick cleanups. Just brushing the tire dust off the track.
En snabb blixtsanering bara för att ta bort lite däck och kopplingsdamm ifrån banan så att vi har bästa möjliga förutsättningar för provstock. Och jag tycker att om vi ska titta på EM-klasserna så här långt så har väl verkligen det dragit ihop sig i slutet på kvallistorna. Riktigt skoj. Redan första kvalrundan här på Summit Racing Equipment Internationals. Den svenska EM-deltävlingen. Och det här är alltså den andra EM-deltävlingen i EM-serien. Den första gick på Santa Pod. Nästa kommer nu att gå på Hockenheim den 21 till 23 augusti. Och sen beger vi oss återigen tillbaks till Santa Pod i september. Traditionsenligt till European Finals. Där EM:et brukar i många klasser totalt avgöras hur det går på det sista racet. Och det är väl inte bättre än att vi kör provstock, för det var exakt det som hände i förra året. Mellan Robin Norén och Jimmy Åhlund. Just det. Jimmy Åhlund har ju varit lite grann av en suverän i klassen under många år. Jag tror att det är 13 EM man har eller någonting sånt. Men förra året så var det faktiskt en tuff kamp ända ner till den absolut sista körningen. Ja. Mellan Jimmy Åhlund och Norén-pojkarna. Robin Norén som rattar bilen. Och Norénarna avgick med segern med minsta möjliga marginal. Det var målfotofinish mellan dem. Ja, jag vet inte ens om du sa centimeter förut. Jag tror inte ens det räcker. För det var ju en holeshot tror jag. Robin hade bättre reaktion. Jim hade den lägre tiden, men det räckte inte för Jimmy Åhlunds del. Först över mållinjen så var Robin Norén. Så regerande mästare i år är Robin Norén. Gick inte så bra för dem i England. Men de har definitivt inte givit upp efter den tävlingen. Men nu har vi Rickard Nixon Sundblom in the left lane and Christian Sagelv in the right lane. Rickard Nixon Sundblom from Pargas in Finland. And Christian Sagelv, a small family team from just outside Stockholm, Sweden. Sagelv has always been faithful to the Ford brand. Been racing so many different cars. Always Ford. Don't ask me why. That's just how it is. First qualification round for Pro Stock at Summit Racing Equipment Internationals at Tierp Arena. The second round in the European Championship. Problem för Sagelv höger. Yep. And a 717, 240 kilometers an hour. That is
Definitely to lift up for Rickard Sundblom. But number one qualifier so far. And Christian Zagel ran into a little bit of problems. Yeah. Can't really say what it was, half track down. Stops the clock at 9:99. I do remember that Christian Zagel has done a rather quick personal best. Do you have him here? Zagel. 661. 661, yep. Is it set? You can't really see where it's set. Now, okay. I think it was here a year ago, perhaps 2 years ago. And a couple of weeks ago, there was a Swedish championship at Mantorp Park. And in the final there was Harry Reel that comes here in the left lane. Harry Reel, that is a little bit of a newcomer in the class, coming from Germany. Everyone says, look out for that guy. Give him a couple of years and he will be right there. But at the moment, it was a little bit of a upset that he was in the final at the Swedish Championship, actually. Mikael Malmgren in the right lane has been in pro stock for so many years. Always there in the top. Mikael Malmgren from south of Sweden. I don't know where we ended last year. Let's see. Pro stock. Okay, he was fourth in the championship last year. That is the sound of Henry Reel. Okay. I was a little bit early to introduce Mikael Malmgren. Henry Reel has a bar run there, a solo run. And Henry Reel, well, he's done a 691 previously. It's not right there yet, but as the other guys, his competitors say, watch that guy. He's a newcomer in the class so far, but step by step. Tina Nedergård kommer förbi en riktigt rungande applåd. Mycket bra. Kval 3 var hon, va, så här långt. Var det inte så? Jajamensan, ja. Mycket bra jobbat. Så, Henry. En liten snabb koll på höjden på wheelie barsen så att de stämmer exakt innan han ger sig iväg. Är de sneda, ja då blir hela resan sned. För de går ner och är en del av bilens chassi när de ger sig iväg. Kan man säga att chauffören blir sned också? Det blir han definitivt. Yeah. Jättesned blir han. Time to beat 7:17. Rickard Sundblom. To be top qualifier. Oh, yeah, early shoots out. 8.02. Yeah. And the shoots were out really early. And I think he did the right thing there. He felt that it isn't comfortable. Let's kick the shoots out.
Okay, I introduced Mikael Malmgren a little bit early, but here he is in the right lane. Been around for so many years in this class Pro Stock. I do remember him running in comp before that, but that is many, many, many years ago. After that, he's been in Pro Stock all the time. And the reigning champion, Robin Norén, the young guy. Robin Norén didn't work out well for him at the first round at the main event. Had a puncture at the Swedish Championship a couple of weeks ago. Right before the burnout. And I think it was mechanical problems at the main event too. So Yep. not the start of the season that Robin and the team was hoping for. No. But what do you say? It can only get better. It can only get better from here. And it will. Yeah, absolutely. Let's see what those gentlemen can do. The young reigning champion and the guy that's been around forever in this class, always competing in the top. Shoots out early from Mikael Malmgren, but a 6.63 from Robin Norén. A 6.63, 335 kilometers an hour. We got a new low qualifier with a time 6.63. I mean, that is okay. Here we go. Great start of the event for Robin and the team. And what can these two gentlemen do about the situation? Yeah. 13 times European champion. I might be wrong there, but I think it's 13 times. 13 plus 1 he's got in Pro Modified too. Oh yeah, he's got one in Pro Modified. Yeah, I do remember that. Yeah. Jimmy Åhlund. Jimma Kåhl. From the beautiful town Norrköping. In the left lane, and Stefan Ernryd in the right lane. Yeah, both of these guys sitting back and watching Robin going that 6.63. Oh yeah, they were next in line. Oh yes, So yes. They know exactly what they have to do now to get that #1 spot. Yeah, they have to do better than 6.63. First round out in qualifying. And I heard you and Nicky talked before about the small points in the... Oh yes, that can be so important at the end. Exactly. There is a point for the one that is quickest in all elimination rounds. And at the end of the year, as we could see in Super Street Bike, 1 point decided the championship there. Yeah. And if you got in every qualification round, if you're #1 qualifier, they've got the lowest DT, you got 3 points. Okay, that's 3. Yeah, okay. 3, 2, 1 it is. Oh, okay. Yeah. 3, 2, 1. Yeah.
Vilma waiting for Stefan. Pre-stage, both in pre-stage. 6:63 is the time to beat. Both of them looking good at 6:66 for Jimmy Åhlund and a 6:74 for Stefan Andryd. Yeah. So when leaving Pro Stock, first round of qualification at this event, the Summit Racing Equipment Internationals, Robin Norén 6:63 is number one. Jimmy Åhlund 6:66 is second. Stefan Andryd 6:74 is third. Rickard Sundblom 7:17 is fourth, and number 5, that is Mikael Malmgren, is 7:79. Yeah. I actually thought that Stefan Andryd pulled the chutes quite early, but it must have been exactly at the finish line. Yeah, maybe a bit early because if you compare the top speed, yeah, it's missing 10 kilometers per hour. If you look at Jimmy Åhlund, but maybe, yeah, up there, yeah. So right now, that is definitely the way to start the weekend in Pro Stock. Yeah, and Robin showing directly that he's not going down without a fight. Oh no, definitely not. Right now, number 4 in the championship, but claiming the number 1 qualification spot here. Jimmy, who is number 2 in the championship. I love Jimmy. I mean, he's the guy. Yeah. But I think it's actually really, really nice that he has someone to fight against now. And I was loving seeing the final at main event at the European finals last year. Yeah. When you saw Robin's team at the yeah. starting line when he beat Jimmy there in the final, it was so much happiness. Okay, it's top fuel time. Nu passar vi öronen. För nu åker vi nitrometan med kompressor. Det värsta vi överhuvudtaget har inom dragracing att erbjuda. Vi har Colin Miller, skotten i vänsterspår. Vi har Susanne Kalin i högerspår. Jag hade den stora turen att ramla in i deras varmkörningar här i morse precis. Var lite täppt i näsan innan, det gick över då. Ja. So, I actually don't think it's any idea that I speak right now because the audience had no chance of hearing me, but Susanne Kalin is the reigning champion, the reigning European champion in Top Fuel. Colin Miller is the newcomer in this class, but he's done really, really well so far. I can actually smell the nitros all the way into race control. Yeah. Susanne Kalin, vad jag tror var ett beräknat tidigt avslag. Men stannade ändå klockan alltså på en 6:56.
0,88 i 60 fot. Det bar iväg som det skulle. Och Colin Miller 12.14. So the reigning champion is the low qualifier in what I think was a planned half pass, something like that. 6.56. And Colin Miller up in smoke immediately, 12.14. But I do remember, when was that? That was the first race of the year when Colin Miller had problems with going up in smoke immediately, but find his way later on and did really well. Yeah. And that was the final class of the RFIA. Yeah, or the first round of qualification for the European Championship and moving over to the EDRS Sportsman category, och det är top door slammer som kommer fram. Då flyttar vi mållinjen en skvätt. Då flyttar vi mållinjen till halva banlängden, det vill säga en 1/8 mile, eller i vårat sätt att se det, en 201 meter, sorry. 201,15 meter. Och det är lite grejen med top door slammer. Väldigt intensiv racing när man bara har halva bansträckan att hantera. Vi har bilar som i grova drag är väldigt lika Promodified. Men nej, det finns definitivt skillnader. Och de här är alltså uppsatta för att avverka allt de har i kraft på halva sträckan. Ja, där får vi tecken att starta upp. Vi ska alltså åka top door slammer. Som Christer nämnde, det är halva banans längd, 201 meter. Vi kommer att se i första par våran kvalnia, Jens Zimmerman. Tillsammans med Jesper Stenberg, mästerbanan. Inte inkvalad. Och då kommer Micke tillbaka, och det är skönt, för då kan jag ställa en fråga till honom direkt. Brukar inte Stenberg åka promod också? Jo, de har nog växlat lite grann. Jag vet inte riktigt varför. Prova åka promod, men den kanske passar bättre i top door slammer. Eller de passar bättre. Ja. De tycker väl att det är lite kulare. Kuligare. Bra svenska. Roligare. Roligare. Så som det... sagt, ja, men okvalificerad var ju... Ja, han var nog inte framme då igår överhuvudtaget. Nej, jag var inte här, men jag kan tänka mig att de brukar ju köra de runder som bjuds. Vi får forska där, för jag tycker om man kollar så ser det som de har tejpat TD på bilen. Så jag vet inte om det är på taket bakom. Ja, där. Ja, det kan nog vara att de... Ibland så kan det också vara så här att ska du köra promod legalt,
Då krävs det att du kanske har lite mer uppdateringar, saker som kostar mer pengar att besikta. Och det kan helt enkelt vara så att nej, men då åker vi till det. För att jag ska inte säga att det är ett sämre reglement på något sätt, absolut inte. Men det kostar kanske mindre pengar för just den detaljen. Ibland kan det vara så. Kvalningen och Zimmerman i högerbanan, 5.08 från igår. Stenberg alltså i vänsterbanan. Sin Corvette är okvalificerad. Kvaletta Per Granqvist, 3.91. Det är lite slirigt. Både vänster och höger. Bättring ändå för Zimmerman med 2 omtag. 5.00. 5.36 för Stenberg. Och han provade, men det funkar inte riktigt. Och 5.0 för Zimmerman. Jag har för mig att han körde 4 någonting. Var det 2 veckor sedan på Mantorp? Undrar om inte jag har. Då kom de in sent och de var ju in och ut ur bumpen hit och dit. Så det var ju gränspuck. 4.40 har han som bästa från i år. Så att, Ja, bättre än 5.0, det kan de. Och det är lika med Stenberg också. Men det är ju problem att ta sig av linjen. Och som sagt, jag ska inte säga någonting till försvar för Jesper. Att det är enkelt på något sätt. Han har ju dessutom första rundan. Så det kan ha varit lite... Det är lite trixigt. Och vi har ju sett flera som... Man får jobba helt enkelt. Det är ingenting gratis. Kollar vi också på scoreboardsen nu ser vi att det står 4.55 där. Det betyder att det är bump spot racing. Ja. Vi har 11 kollade, men det är bara 8 som kommer få åka elimineringar. Den 8 bilars stege helt enkelt. Och 4.55 då, om vi tittar på bumpspotten. Det kommer att... jag tror den kommer att bli tajtare än sådär. Och här har vi 2 bilar som du har kollat mycket på i sommar. Ja, en ser jag, det är ju Roger Nilsson. Han var ju med och fightas på Street Week. Han var ju även i England och åka Street Weekend. Han vann ju Street Weekend i England. Det tyckte jag var tufft. Och de var ju där en hel vecka innan och körde Top Door Slammer på Santa Pod. Och det gick ju... Jag kommer inte ihåg hur det gick nu, men att det gick och det gick ganska bra. Roger Nilsson och teamet, de jobbar på som tusan. Den rullar ett par mil, den här bilen. Ja. Här pratar man mil på en tävlingsbil, inte många runder och många sekunder. Björn Kristoffersson i vänsterbanan, den där bilen är inte okörd, men den är heller inte slutkörd på något sätt. Det är ett helt nybygge, han åker dessutom en HEMI-maskin i den där. Ingen Cheva eller en LS, utan här åker man med en HEMI-motor, i och för sig med turboaggregat som överladdning. Och så ska vi se folk på banan. Vi ska avvakta lite grann så att vi inte har några konstigheter. Ja, men så Björn Kristoffersson, han har kört, jag ska säga att han har kört 4 svängar i den här bilen. Och det har sett ganska bra ut. Han åkte någon bana på Street Week. Det inte jag minns, det är länge sedan nu. Ja, men jo, klistermärken sitter på bilen i alla fall så den är besiktad. Men jag vet, han var ju, skrev ju grupper där. Men sökte delar också tror jag. Så att, Vi håller på att kolla vänsterbanan som ni ser efter. Och så får vi tecken att slå av tyvärr. Ja, då har de hittat något eller vad ska vi göra? Det är svårt att säga om. Men båda de här var ju alla framme för igår och körde. Och Roger i högerbanan åkte 4.38 som bäst. Nytt personbästa va? Ja, om papperna stämmer. Men jag tror att han skrev lite på sociala medier att det var nytt PB. Och vi ser ju också vad Tierp med sig. Det är intressant. Men alltså, Roger Nilsson, han har god support ifrån team och kamrater. Sen vi ser en av killarna som går bakom, Jimmy Stjernström, JS Race Cars, en av ganska i skymundan, men jäklar vilka fina byggen han gör. Absolut. E-stage. 201 meter ska avverkas. Och då har vi problem med vänsterbanan.
tajmar ut sig, får inget tidkort. Björn Kristoffersson väntar för länge, alltså du får inte vänta på ny personbästa. Han igen, förbättrar, ja. 4.33,3 på slutet. Kristoffersson står kvar alltså, han står kvar för länge så att Nilsson går över mållinjen och då tajmar de ut sig själva så att du får inget godkänt, du får inget tidkort överhuvudtaget, du har helt enkelt inte varit där. Och det kan vara lite bittert, ibland kan det vara en anledning till att man står kvar, men du måste ha det i beakt att så är det. Och på en 200 då går det fort. Då har du inte så mycket att spela på. Det är 4 sekunder och sen är det över, även här. Ja. Alltså, nu tänkte jag högt, det lät bra i mitt huvud. Ja. Jim Bergström från Huddinge, en fantastiskt fin Camaro från 68, turbomotoriserad såklart, tillsammans eller emot Sami Toivonen som ju åker en lite nyare Camaro och kanske lite annorlundare i uppbyggnaden. Den Camaron i högerbanan som ju för tillfället inte är folierad eller någonting, utan här åker man med en råkaross. Vi ser också att det är en kolfiberkaross. Det är en X-Pro-stocker som faktiskt har vunnit EM, jag kommer inte ihåg vilket år. Men inte med Sami som chaufför och inte i det här utförandet maskinellt heller. Men, så den här har ju varit med ett tag och fightas. Alltså det, många bilar har ju en historia. Och som sagt, den bilen Sami kör finns det en historia med även i USA. Den har ju varit NRA och den har nog varit med och dragit lite grann där. Så det är lite främt. Det finns snabb historia bakom många av de här bilarna. Ja, vad har vi då? Sami Toivonen, just nu kval 7. Åkte 4.37 igår. Det är bra. Jim 4.23. Därmed kval 5. De har en liten bit kvar till Per Granqvist, eller PG som man kallas. 3.91. Och det är väl i den kudan, den gröna kudan. Ja. Jo, grön. Jag tänkte säga grå, men det var han förut. Han är väl grön, va? Eller jag har varit färgblind. Ja, den är grön, Micke. Grå. Röd. Ja, så ska vi se då. Jim Bergström alltså 4.23, just nu kval 5. Ska han ta ett skutt upp så är Anders Ed strax ovanför, 4.08. Ed är inte nöjd med 4.08. Han vill åka 3.80. Det vill han ju. Det är så gammalt. Hade problem med växellådan på Mantorp. Det blev inte så många svängar. De hade inte möjlighet att fixa den heller. Det var lite bittert. Så han har ju såklart lite revansch på gång. Det var en runda. Ja, jag tror det blev. Bergström är väg. Sami Toivonen är väg. Identiska 60-fötter 1.02 båda två. Och ingen putsning i vänster. Det är det däremot för Sami Toivonen. 4.29. Speed up ganska bra på att säga. 271 km/h. När till och med Mats är nöjd ut, då är det väl ganska bra. Jag tror det blir Sami radar väl upp personbäst där nu hela tiden, tror jag. Men de har ju också jobbat stenhårt med den där bilen, för den har ju inte varit speciellt lätt att få till. Nu såg det ju superbra ut, får vi säga. 1.02 på 60-foten, där finns det väl lite grann till att ta. Men fortfarande, nu kom den iväg och de kan hålla ner. Då kan han börja mata på lite effekter den där, så blir det nog väldigt bra. När man talar om trollen, som sagt. Både Per Granqvist och eller Anders Ed nu. Kval 1 och kval 4. Ja, men du beställer vi väl en 388 side by side. Det hade varit kul. Det tycker jag väl. Ja, det blir bra så. Eller varför inte ännu mer? 385. Ja då. Vi kan nöja oss med lite 388 den här gången. Ja. Nästa blir 385. Anders Ed från Hudiksvall och Per Granqvist från Åkersberga, norr om Stockholm.
Granqvist alltså kvaletta med 3.91 ensam igår om att åka en 3 sekunders runda. Men Kenneth Lingvall inte långt efter en 4.01. Ja, och Kenneth Lingvall, jag tänker att det är nog också snudd på nytt personbästa. Så han sitter, jag ska inte säga att han sitter nöjd, men han sitter i en bra sits för sin egen del. Han tangerar sitt personbästa igår faktiskt, 4.09 till 4.09,3. Ja, alla möjligheter för att bjuda på en fantastisk show här nu, de här två herrarna. Potential finns ju absolut. Definitivt. Ja, vi är redo. Så, nu får vi direktiv ifrån han chefen där. Hundringen någonstans där för Anders Ed och han slår av. Definitivt 3.87 för Per Granqvist. Men vi ser en jättekram och glada miner i Per Granqvists team. Det beror givetvis på att han åker nytt personbästa 3.87. 311 km i timmen, så det ser bra ut. 0.98 60-foten. Anders Ed var ju bra med direkt från startlinjen och 60 fot ut ungefär 18 meter och sen går det loss en bit där ute. Och det Anders Ed är hyfsat rutinerad vid det här laget, så han känner att då är repan förbrukad, finns ingen anledning att trampa om och riskera att hamna där man inte ska åka, utan då slår man av och så sätter man om och tar en ny chans så småningom. Granqvist då? Än så länge kvaletta, men vi har väl några kvar, eller står det... Lingvall och Flink har vi. Lingvall och Flink, båda kan ställa till det om man tar i från tårna. Då är det ju i sådana fall vi saknar Patrik Dubois, har vi inte sett då i sådana fall den här rundan ut. Annars är det alla inkvalade. Ingen förändring på bumpen. Jens Zimmerman utanför. Patrik Dubois som han inte hade möjlighet att dyka upp i den här kvalomgången. 4.55 ligger bumpen på till en 8 bilars stege. Det är några dagar, höll jag på att säga. Det är lite körning kvar innan man är där. Så förhoppningsvis så kanske att man kan tuffa till det lite grann och göra det än mer spännande. Just det här med bumpen brukar kunna bli lika intressant som det som händer i toppen, tycker jag. Ja, men nästan mer intressant. Ja. Det låter kanske konstigt, men det är ju så. Och framförallt om man är med själv och tävlar, eller tillhör ett team som man tävlar, man är bra mycket nerver där i slutet när man vet om att vi måste prestera det här. Eller... Och när man inte är, nu ska vi inte säga för mycket, men om man säger en 8 bilars stege ligger det 4.55 och sen nästa Roger Nilsson ligger på 4.33, 2 tiondelar. Jag ska inte säga att han sitter säker, för Patrik Dubois, han kanske misslyckas med 4.55, så han har potential att åka en 3. Ja, då är det helt plötsligt Roger Nilsson som är där på kanten och vinglar. En klass som förmodligen kommer bjuda på mycket sånt sen är ju, ni refererade förut, ProMod som är 22 anmälda tror jag. Ja, och ska in precis, och ska in i en 16 bilars stege. Och det brukar också kunna vara så här, sista kvalsvängen lördagen, alla vill vara med på söndagen givetvis, och då tar man i från tårna, precis allt kan hända. Och det är gott och ont, oftast gott. Och då kan det vara ett team som står och jublar här och sen 2 par senare så är samma team bedrövade för att de är utanför. Ja, är ju... och så har man ingen chans att göra någonting åt det. Så. Precis så. Så att det är fantastiskt kul för oss i publiken att titta på, men och så det är kul att delta också, men det kan ju få halva kvällen förstört, inte annat. Kenneth Lingvall från Lycksele, Sverige mot Hannu Flink då, Sala, Finland.
Han är flink och lustgas i den där. Och medans Lingvald har en kompressormatad metanolspis. Jag tyckte det så konstigt ut i burnouten, men det var ingen konstighet. Han väntade ganska långt innan han trampar på gaspedalen, Lingvald. Ja. Och vad sa vi då här? Ja, kval 2, jag kan Lingvald 401 och sen Hanne Flink är ju 3, 406. Hanne har ju faktiskt åkt en 3 tidigare. Så där finns ju potentialen. Kenneth är ju nosat på, som vi sagt, på sin personbästa. Ja, och det har ju blivit, vad ska man säga, i princip runda för runda har den vuxit och han har ju tagit, det är små grejer som avgör och det är inte mycket tid, så vi pratar om 100-delar som man hittar igen. Har väl inte haft den här bilen allt för länge heller, va? Nej, han kan ha haft bilen ett tag, men jag tror inte han har varit ute och tävlat, utan det här är liksom det året som han har varit ute flitigt. Så en 3 hade ju varit kanoners. En bra start på helgen, eller ja, nästan start på helgen. Lingvald i pre-stage. Väntar vi på han som står i den röda Willys-kupén. Det ser så där ut. Lingvald får inget vidare tidkort, men 4:01 för Hanne Flink. Och vad händer där då? Det händer grejer. Ja, 3000 delar snabbare tid än Lingvald. Så vi har en ny kval 2. Den byter plats. Och vi pratar om små differenser. Vi är nere på 1000 delar i skillnad. Kul. Ja, det är faktiskt jäkligt fränt. Det var väl ett jättebra sätt att avsluta Top Tour-slammen med. De har en planerad kvalrunda till i eftermiddag sen, om allting går som det ska. Ja. Ska vi byta klass? Har vi något på gång? Kan det vara så att vi har Competition Eliminator eller är det någonting annat det bjuds på? Ja, det är komp som gäller. Det är Gidde i vänsterbanan ser vi. Och sen tror jag det är våran... Är det Litauski vem? Ja. I Corradon. Den där är brutal, den där bilen. Jesse Chemenevski eller något. I Jesse-mobilen. Ja. Och då har vi givetvis tagit ner flaggorna som är 200 meters markeringen. För nu ska vi åka hela banans längd, 400 meter. Just det. Competition Eliminator är ju inte världens enklaste klass att förklara alla gånger. Men som sagt, vi ska ju åka mot ett index som regleras och bilar som räknas. Alltså du anpassar bilen mot ett index som du tycker verkar passa. Så för Gideon Liljegren i vänsterbanan, han ska ju åka då snabbare till ett index på 764. Och då beräknar man, det här är ju, jag tror det indexet sätts på USA till och med. Eller finns det ett europeiskt? Nej, de tar man det från USA, om inte jag minns väl. Och sen, då åker man helt enkelt mot sin egen bilklass. Inklassade bil, alltså den här heter BNA och sen finns det CTA beroende på om det är överladdning och så vidare. Och sen försöker man alltså tävla. Man tävlar mot sig själv delvis. Ja, kvalar mot dig själv. Ja, exakt. Du kvalar mot bilens index. Och som sagt 764 och han har kört 696. Som en snabb huvudräkning då så säger vi att då räckte det till en andra plats. Jag kan ju inte komma på... 07. Ja. Och jag vet inte vad Heikkilä som är kvaletta ligger. Men jag kan tänka mig att är det 2 på 07 så kan jag inte förvåna mig om Heikkilä ligger strax på en sekund under. Ja, jag tror det var något, vi kollade listan igår, 08 tror jag, ja. Under, däromkring. Jesse i höger är på en 11:e plats och ska åka mot 709 i CTA. Har kört 781 så han är ju, då är han ju en bit ifrån. Han bör ju åtminstone komma rejält mycket under. CTA är absolut ingen enkel klass. Det är ganska hårt. 709 så det är ett tufft index. Ja, för de här toppen skulle åka
låg sexa. Problem för Gidde. Jesse åker åt precis alla håll de första 100 meterna, sen rätar upp så sen går det som tåget faktiskt. Riktigt snyggt och rakt. 7,81. 22. Så han tar ju 4000 delars i förbättring. Men 315 kilometer i timmen i den där lilla Corradon. Får han det där att gå rakt bara, då kommer vi nog hitta mer tid. Och CTA åker ju även Per Eriksson i högerbanan. Och han är alltså under 6,78 har Per Eriksson kört. Och sen har vi ju vänsterbanan Roger Forsström. Han åker mot DTA. Och det är ju viktindex det väl? Vikt, alltså D och C. Skiljer inte på vikten på bilen där. Det var ju det här med att läsa på. Ja, men vi killgissar och säger att det blir bra. Motorvolym mot vikt på bil, typ. I alla fall, Roger Forsström vänsterbanan åkte 8.37, går som bäst. Index 7.39. Per Eriksson höger har åkt 6.78 mot sitt index 7.09. Per just nu kval 5. Roger Forsström med vänsterbanan kval 12. Hade ju problem att komma av linjen igår, Roger Forsström med vänsterbanan. Löste väl det till slut, men det var lite problem längre ut. Kanske att man kan få till en hel full repa nu. I stage där i alla fall. Även Per. Mm, 6.86 Per Eriksson högerbanan. Ingen bättring mot sitt 6.78 från igår, men däremot Roger Forsström kapar lite i vänster 7.94. Ja, jag tyckte det såg ut att vara mycket kopplingsdamm bakom Roger Forsströms bil och det kanske är så att man har en inställning just på kopplingen. Så Robin satt i den vänsterbanan med den här väldigt vad heter det? Den lilla dragstern. Ja. Den är ju väldigt liten. Ja. Åker med en 4-cylindrig maskin. Ska åka under 9.53. Inte där ännu. Robin Sattler brukar ju vara en sån här som kvalar väldigt bra och åker ofta långt i elimineringar. Christer Adén har väl inte haft någon bra runda än så länge, 38 sekunder, så där kan jag tänka mig att då var det ju bara tack och godnatt direkt från startlinjen. Åker också CTA. Och det kanske inte är så enkelt att åka med 1500 hästars Volvo-motor. Det är ju fränt. Ja, absolut. Hörrni, ja, bjud också på en applåd till Per Granqvist i gänget. Kvaletta, toppdårslämmer. Har man en fränbil ska man vara kvaletta. Annars är det många fräna bilar i toppdårslämmer. Alla kan inte vara kvaletta. Det borde vara mer rättvist, så kan jag tycka. Ja. Det är som en eliminering, det är skittråkigt. Hälften försvinner första rundan. Det är orättvist, eller inte. Men det är tråkigt. Kan få vara med allihop hela dagen. Okej. Ja. Sån, ja. Robin Sattler vänsterbanan, just nu kval 8. Christer Adén höger, kval 15. Ja, och de här två, de vill ju såklart stöka till det för Heikel, Liljegren och Bergdahl. Nej, Christer Adén, problem på startlinjen. Kommer inte iväg. Speciellt bra ska vi säga. Robin Sattler 9.30. Hittar 3 tiondelar. Ja. Och Christer Adén bättrar sig med 20 sekunder. Ja, men fortfarande inte bra. En bra bit. Det blir ju precis som att det är jättekonstigt. Det är hur mycket effekt som helst. Men allt med kopplingen så är det som att det är ingen annan. Nej. Och hade vi en liten dragster i vänsterbanan nyss, har vi en nästan lika liten i höger. Det är Jeppe Bergdahl från Umeå som åker med en, jag ska inte säga att det är en folkvagnsmotor. Det är något folkvagnsbaserat. Jag kan tänka mig att det sitter någon sån här herrejösses pauter historia, den där skitfram folkvagnsgrej.
Har kört 9,74, är ju alltså under index som är 10,3 i hans klass GD. Den som har gjort det bäst än så länge, Niklas Heikkilä ifrån Grillby med sin Pontiac GTO där i klassen AA. Och då har de ett index att åka mot, 7,37, har kört 6,57. Och jag kan tänka mig att han är lite sugen på att putsa det där nu. Det blir 0,8 under då förstås som Heikkilä har åkt. Så då teoretiskt skulle Jeppe Bergdahl behöva åka 9,50 för att bli kval 1. Just nu kval 3. Och 0,8 under är fortfarande, det är ju rätt hyfsat. Runt om iväg har vi Heikkilä, likväl som Jeppe Bergdahl. Problem sen för Heikkilä va? Ja, slår av tidigt där. 8,24, 100-9. Det händer inte så mycket. Och ingen förbättring för Bergdahl heller tyvärr. 10,16. Så de här förhoppningarna vi hade om att få se ytterligare putsningar, de försvann. Då har vi ju Rainer Kittunen i vänsterbanan till Fortorino från Kellokoski i Finland. Där måste det ju gå undan då om man ska vara konkurrenskraftig. För han har alltså ett index på 6,67. Och så ta bort 0,8 på det minst. 5,80. Oj. Ja, då får man ta i. Då är det ju bland de snabbaste i Europa. Exakt. En dörrbil. Ja, och då är man också så här, då har man har kanske inte gjort sig själv rättvis. Men det är klart man vill vara med och tävla. Ja. Men bilen i det skick den här är i, då blir det ju supertufft för att hitta ett, jag ska inte säga att det finns ett enkelt index, men det kanske inte är det enklaste att ta sig an. Jag tror det kan ju också vara så, om man kollar nu i den här tävlingen så har vi ju den här shootouten i Pro GT och Super Pro GT. Det kan ju vara att man i vanliga fall har åkt, ja Pro GT har inte åkt, men kanske Super Pro GT för att åka så här snabbt då. Och 7,28. Ja. Det får man ju såklart. Och då kan man inte anmäla sig dit, då kanske man kan anmäla sig competition istället för att få här och åka. Och många gånger, jag ska inte säga att det här blir ett uppsamlingshit, men ibland kan det vara svårt att hitta en klass som passar perfekt för bilen. Och du vill inte liksom åka mot ett fast breakout som inte riktigt är så snabbt som bilen får gå. Då stämmer competition, för här kan du åka då ner snabbare än 6,0 också om du har rätt förutsättningar för det. 7,12 i vänster, förbättring för Rainer Kittunen, 316 km i timmen. Främt. Jajamän. 308 km i timmen, så de har ganska mycket effekt de här bilarna. Sista paret ut då i klassen competition. Då har vi saknar Patrik Dubois förut i topprådslämmer, men här har vi Fabien Dubois i alla fall. Från den fantastiska staden i Frankrike, Malissard. Kan det vara så? Malissard. Ja, det är... Jag har ingen aning. Nej, jag har inte varit där. Farsta har jag varit i. Ja. Där Micke Westberg kommer ifrån. Den är inte lika fantastisk kanske. Det är en söderort, tänkte ort söder om Stockholm. Han åkte faktiskt personbästa igår. 6,48 på 402. Ja, jag hade som bara fokus på hans 200 meters tider. Ja, han har väl... Jag ska inte säga att han har tränat på 200-ringen, men bilen har väl varit först och främst menad att åka 201 meter. Och även han klassas in i ATA 667 då, som jag var inne på, precis som Kittunen där. 6,48. Undrar vad han hade i sluthastighet. Det är lite intressant. Oj, tar skuttar. 6,35. 363 km i timmen för Mikael Westberg. Och då har vi då ytterligare ett nytt personbästa förstås.
Coolt. Det där är... ja. 1.00 i 60 fot, 2.87 på 100 med 215, 4.23. Ja, han var nere på 4.05 tror jag han körde Ja. på 201 meter upp i Sundsvall. Eller om det var här. Här åkte han ju ja. 4. Ja. Så att det saknas ju, vad hade vi? Vad sa vi? 4.20 nu. Mm. Det saknas, men ja, det har gått fortare. Ja, nu vet jag inte hur mycket de har växlat om den där bilen för att den inte ska gå på varvstoppen då från 220 meter och framåt. Så det kan ju vara så att om man stoppar in en annan utväxling i bakänden för att den ska gå optimalt på 402 meter. Men då får man skruva på mer effekt helt enkelt. Man kan ju bottna de där turboaggregaten och få se vad han ger. Ja. Vi har bytt från 4 hjul till 2. Och Juno Dragback. Och då ser vi också de blå flaggorna i halva banans längd. Här, som vi pratade om igår, för er som var här, kvalar vi inte på dial-in eller liknande, utan vi kvalar på reaktionstid. Och då har vi ju Elmo Mathisen som är kvaletta. Indeleren i vänsterbanan tyckte jag mig se. Oj. Där har vi en ny kvaletta i Martin Pettersson i högerbanan. Ja, ner på 6000 av en sekund på en motorcykel. Det är inte bara, kan jag säga. Det är väldigt svårt att få till. Just att du kan ju inte sträcka upp på något så sätt. Som en bil kan du ju förspänna och fjonga iväg på ett annat sätt. Här är det ju... det gäller ju att ha bra känsla i kopplingshandtaget. Grym prestation. Och det är nästan bättre reaktionstid än vad kvalettan i Nordvägstra. Vänsterbanan nu, Elmo Mathisen som alltså bärt av med sin kval första plats. Gör vad han kan för att ta tillbaka den. Ja, funkar inte riktigt. Freda Etting i högerbanan har en minussiffra och då är det väl inte... Tidkortet får du, men det räknas ju inte in i kvalet i och med att du har en röd lykta. Elmo som faktiskt bättrar sin reaktionstid med 300 från 0,04 till 0,01. Och June Os som ligger på en 50 plats inför den här. Det är sista ut. Sen byter vi nog klass, ska vi se. June Os i vänster från Geiranger, Norge. Se vad vi har. Lite folk ute på banan. Den är vid 400 någonstans. Gör en snabb kontroll. Letar de någonting där ute kanske? Någonting som har ramlat av? Jag vet inte. Och det... Jag ska inte säga att det är ett problem att stå på tomgång med den här formen av motorcykel. Men ibland så är tävlingsfordon, även fast de har kylning och vatten och allting, så kan det ju påverka när du bygger värme i koppling och ena med det tredje. Så att inställningarna blir inte riktigt de man har räknat med. Så det är ingen fördel att stå på tomgång för länge överhuvudtaget, kan jag tycka.
då ser ju den uppmärksamme att June har bytt bana. Ska hon bli någonting annat? Så, Göteborg ringde, vill ha tillbaka sina skämt. Du kan kalla mig Glenn. Okej. Glenn Gustafsson. Det är fint. Junos alltså i högerbanan istället för i vänster. Fick du någon klarhet i varför de bytte bana? Nej, jag tyckte de stod där uppe, vad säger man, bredbent som man brukar göra för att visa på att det är något, men samtidigt så vet jag inte. Här då, hon... Ingen... Jodå. Iväg kommer de. Jag tänkte på reaktionstiden. Bättrar sig med 500-ringar. Du ser. Fortsatt kval 5. 8.31, 143. Snyggt rakt, inga konstigheter alls. Den ska ju liksom inte bara... Vi fokar ju väldigt mycket på att man kvalar på reaktionstiden. Och då är det också lätt att man kanske missar det här som man verkligen gör resten av banan. Jag har så i alla fall. På 200 meter, 8.31, 140 km i timmen. Nu vet jag inte hur gammal Juneos är, men förmodligen inte supergammal. Nej. Och då måste man ta det i beaktat. 8.31, 143 km i timmen på en motorcykel som den accelererar ju verkligen i 201 meter. Den planar nog inte ut så mycket. Det är fränt. Bra prestation. Vad är din definition för jättegammal? Ja, definitionen jättegammal är äldre än 50. Då har man en bit kvar i alla fall. Ja. November är långt bort. Ja. Ska vi åka Super Gasbike? Är det så enligt vårt lilla protokoll? Vi har en körordning. Stämmer bra. Och då har vi Super Gasbike och då är det 950. Det är 402 meter som gäller. Ja, och då ska vi titta lite grann vad det är som gör att vi behöver vänta. Ibland så är jag jättedålig på att vänta kan jag säga. Och speciellt när jag inte har någon anledning till det. Då blir jag så här, men då. Kraftuttryck, men då. Ja. Ja, det är klart, vi gör en översyn på banan. Utifall det är någonting så vill man ta bort det här problemet. För det får inte vara något på där som kan ställa till det, självklart. Så då ska vi göra en ytterligare kontroll kanske. Eller en liten fundering på vad vi ska göra. Vill inte ha någon sanering där nere nu. Det kändes som att nej. Hur vill vi hålla på med något annat? Köra racermotorcykel exempelvis. Super Gasbike 950. Tar du fram och ser vem som vi har i kvallistan? Vi kan ju faktiskt göra en liten skvallerkik. Jag tror jag direkt i hatten att de gör på ganska bra körningar. Ja, men det brukar vara... Super Gasbike brukar... Titta, 954 kvalettan. Var tajt där också. 54, 54, 55, 55. Oj, fränt. Joni Kijala. Det är ju finsk-norsk duell här alltså. Ja, Tora Öyvind Enger Östgård, det här eminenta namnet. Glenn Slattum. Glenn är inte från Norge. Han skulle kunna vara. Vi frågade han faktiskt, men han var inte från Norge. Jone Holm också på 950. Sen har vi Juha Erelehte på en 50 plats, 963. Var han från Göteborg? Glenn. Han var inte där. Nej. Nu kanske det finns en norsk motsvarighet. Jag vet faktiskt inte. Det går lika bra ändå. Christer Abrahamsson är inne och gör en liten sån här sufflör. Han är sufflör nu för tiden. Han har en ruskig årsförbrukning på tejp och lappar. Ja, men då smyger han upp lite såna här stödlappar. Och då har vi så att vi har Speed Events Finals på Tierp Arena 25-27 september. Och det är en bit fram till september. Och vi vill hoppas att vi får en fantastisk höst och då finns det stora möjligheter att åka så här ruskigt fort den årstiden. Det är främt. Det är inte
inte sällan, säger man det. Man ser många åka personbästa sista tävlingarna för året. Inte sällan, det är alltså att ofta. Ja. Ja, precis. Man kan säga det rätt ofta. Ja, det kan man med, men det är roligt att använda fler ord. Inte sällan kan man säga rätt ofta. Ja. Klockan är 14.00 alldeles strax. Det känns som att den skulle kunna vara 18 med tanke på nivån här inne. Ja. Vad har vi att förvänta oss? Vi ställer ju höga krav. Och som sagt, vi gillar ju Super Gasbike och Super Compact. Det skiljer 1 sekund. Och sen har vi Pro Compact. Då är man ytterligare 1 sekund snabbare. Det är väldigt stora, vad ska man säga, stora differenser. Sen 1 sekunds skillnad på breakout är ju supermycket. Men på något sätt så passar det väldigt bra på motorcyklar. Man anpassar dem efter de olika klasserna. Och de bjuder, ja, alltid, får vi säga, på grym tävling, grym körning, grymma kval. Och det är lite där vi har att förvänta oss om några minuter. Ska vi söka information och bjuda på musik så länge? Ja, det tycker jag.
Nu så. Vi är redo att fortsätta. Eller börja. Körde vi någon? Nej, det här är första supergas. Ja, det var inte köra. Utan det blev så. Det var också så här att June flyttade om bana för att det var någonting i vänster. Och den har vi tagit hand om. Och nu ska vi släppa Supergas Bike. Glenn Slattum, vänsterbana, Jone Holm, höger, kval 3 mot kval 4, båda med 9,55. 2000 delar, knappt i skillnad. Det här är fränt. Så otroligt jämna siffror. Och det är också signifikativt för Supergas Bike. De har ju ändå 500-ringar att kapa den perfekta tiden. Ja, absolut. Jag tror inte att det blir en perfect run där Glenn Slattum. Lite för mycket bakhjulsåka och problem för Jone. Du ser att han sitter upp och kör. Han har ju liksom ingen attack i den där. Oj, 9,66 för Glenn Slattum. Och som vi ser 15 sekunder någonting för Jone Holm. Tyvärr ingen bra omgång för de två. Vart har vi Tor Öyvind Engröstgård på en andra plats i kvalet, 9.54. Och det var ett gäng som hade kört 9.50 tider. 5 stycken närmare bestämt. 4 stycken ska vi säga. Och i höger där Juha Erelehti. 9.63 kvalfemma. Han är nog lite sugen på att försöka komma ner då. 9.53 hade ju passat utmärkt bra. Ja. Då blir man kvaletta som det ser ut just nu. Ja. Ja. Då får jag göra det. Ja. Som de säger. Just do it. Lång väg. Så är Tor Öyvind i vänsterbanan har ju startnummer 1 också. Det betyder att man är ganska bra på det här med Supergas Bike. 9.59 repeterar bra. Skiljer 500 delar av en sekund. 9.67 tappar lite grann. Juha Erelehti höger. Några 100 delar men åt fel håll. Jag har Kai Elling-Os i vänsterbanan också så här väldigt nära 9.50, 9.65. Ta bort en tiondel precis, då är vi med och drar. Och man högerbanan heter man Jone Kirjala och kvaletta i 9.54. Grymt. Ser väl så där ut. Jone Kirjala tappar lite grann. Vi ser att det studsar lite när han släpper iväg kopplingen men ändå 9.52. Kai Elling i vänsterbanan 9.33. Han tog i. Det gjorde han. Ville prova på att sträcka ut den där Kawasaken tänkte jag säga. Suzuken var det väl han åkte. Och ibland behöver man ha en sån där. Man gör en dunder ur laddning. Bara för att man kanske är lite frustrerad. Och sen tar igen sig för att hitta en bra punkt. Och släppa av eller... Oj, problem med vänster. Just det. Vi fick fick in en liten lapp här. Sunneva Andersen, infolapp. Det är bra. Sisters Racing från Arendal. Första gången på Tierp och gör det väl alldeles utmärkt. Det gäller ju att hitta till mål gör de såklart. Men att hitta rätt. 9.67 hade han väl som bästa tid hittills. Födelsedag imorgon, 26 år och inte varit på Tierp. Oj. Det är kanske så. Det är vi som är lite bortskämda. Har inte så långt att åka. Precis så. Vi har bytt klass. Då åker vi Supercompa istället. Kapar en sekund. Yes. 8.50 är det som gäller. Anders Östby på en V-rod i vänsterbanan uppe ifrån Hudik. Mats Damberg. Väldigt försiktigt där för Mats Damberg av någon anledning. Och jag tycker mig se Östby också defilerar. Sitter upp och kör. Det är liksom... Jag vet inte. Det kändes som att det tog slut någonstans där på halva banan av någon anledning som jag hann inte se. Men här är tajt över. Theodor Norling 8.52, Peter Östlund 8.53, Andreas Damberg 8.53. Skiljer alltså en 100-del sekund. Sen är det ett litet hack till 4 där, Sara Nevra. 8.72. Det är ju som sagt 2 tiondelar. Jesper Järresten träffade ut i depån 8.76. Han hade åkt utan shift light. Och det är väl inte världens enklaste, för du måste ju ha någon form av precision när du växlar. Och inte liksom bara åka på gehör. Känna på vibrationerna. Exakt. Man på högerbanan. Ja, det såg bra ut. 8.64. Klar förbättring. Upp till en 4:e plats. Grymt ju.
Det finns ett sån här gammalt, någon gammal MCM om någon som åkte vetvin, elak sådan. Han hade ingen varvräknare. Men hur vet du när du ska liksom växla? Men när styret känns som en farlig kurv. Okay. Det vibrerar, så han var så tjock som en farlig kurv, då drog han i nästa växel. Så det var inte svårt alls tydligen. Andreas Damberg i vänster på en Hayabusa. Kval 3, 853. Och sen har vi Sara Nevra ifrån Nevra. Ifrån Norge på 872. Har tagit av sig hjälmen av någon anledning. Det är väldigt... ser fuktigt ut under motorcykeln också. Det är helt korrekt. Någonting har hänt. Jag ska torka lite grann. Backa tillbaka så har den Evra. Och hon meckar lite. Hoppas vi att... Jaha. Det ser ut som att det är problem med vänster också. Unge herr Damberg backar tillbaka. Och vi ser att de hittar någonting precis på startlinjen. Det är lite surt. Ganska mycket surt kanske vi ska säga. Och det är klart, i högerbanan där är det olja som rinner. Då vill man ju inte backa, för det finns det på alla möjliga ställen. Och så inte man trycker upp det eller får upp det på däcket och så sprider man det. Och så lugnar vi ner där herren som står i vattnet så att vi inte drar på någonting. Vi får helt enkelt göra en liten sanering där på startplattan.
Yes, vi är redo att ta oss an där vi slutade. Vi fortsätter i Super Compact. Vi hade en liten sanering i höger spåret. Fröken Ivra fick backa tillbaka, men vi hoppas att de kan fixa den där hojen och återkomma så småningom. Nisse Lagerlöf vänster mot Filip Lundgren höger. Filip Lundgren har inte kört hoj på en eller om det är 2 säsonger. Ska vi se vad han kan åstadkomma. Han har kört 9.20. Har han ju en bit ner till Super Compacts breakout på 8.50. Närmare är då Nisse Lagerlöf 8.79. Bra iväg där, Filip Lundgren. Snyggt och rakt. Inga konstigheter alls faktiskt. Och det räcker till vad? 9.08. Klar förbättring. 8.83 för Nils Lagerlöf. Niklas Blom tyckte jag mig se rulla fram ifrån Norrköping. Tar sig an Jesper Järresten. Fint namn, fin ort. Jesper. Ja. Jaha, ja, okej. Ja, jag förstår. Oj. Nu ska vi se vad herr Blom och Järresten. Det kanske ser bättre ut i högerbanan med Jesper Järresten. Det gjorde det. När han hittar igen växlarna. 8.72, putsar 400-ringar. 9.41 för Niklas Blom. Det är bra, han putsar ganska rejält va? Ja, men gick ju loss rejält i starten. En 60 fot på en 90. Okej. Theodor Norling då? Från Söråker Sundsvall. 8.52, kvaletta. Sen till höger om honom Peter Östlund. Pipen ifrån Älvkarleby som ju har gjort comeback. Han har gett sig in i båtracingen så han håller på med det en bra stund också med brorsin. Nu ska vi se, 8.53 har han sen innan. Oj. Det var därför han ville ställa sig bredvid Theodor. Så här ska man göra. Kolla här. Om du tittar på Pipen när han sitter och åker, ibland så bara är han så iskall. Du vet, när man ser mål, då bara viker han skallen åt sidan och så vet man precis när han ska släppa av. Ja, han är duktig att köra racermotorcykeln där, Pipen Östlund, som han gör. Och det gör han ju klart i par med Theodor Norling. Så de där har ju skiftat. Det skiljer ju hela... det skiljer ett par tusendelar mellan 1 och 2 i Super Compact. Så har vi Mikael Jensen. Inte själv, utan han har någon i högerbanan. Vem det nu är har jag ingen aning om. Jag var ensam. 8.68. Kasper Hansen, vi har alltså bytt klass. Det är jag som går händelserna i förväg. Ja. Kasper Hansen, Felix Sjödin, och då åker vi Pro Compact. Och det är 7.50 som är det gällande breakout. 7.50 på en motorcykel, då går det fort. Någonting alldeles okristligt fort. Just nu kvalettan Peter Underström 7.56. Det är ju inte heller någon stor skräll kanske man ska säga. Nej, ensam är av de 9 kvalade tog 7.50 dock. Än så länge. Problem med höger. Felix Sjödin sätter sig upp och rullar. Och i vänster har vi 7.42. Kasper Hansen tar i rejält och visar att han kan, men det resulterar förbättring. Han behåller sig längst ner i protokollet. Jens Karlsson 7.94 går framåt vattnet, ur vattnet. Leon Beikum från Ansbach, Tyskland. Kval 2 7.66 i högerbanan. Vi har en tvåa, vi har 2 par och en solo kvar innan vi ska... Oj, problem där på startlinjen för Leon, och då brukar det igen. Hoppar och studsar far även för Jens Karlsson. Det där är inte så vanligt att Jens Karlsson sätter sig upp och tycker att det här var inget kul längre. Kval 3 då, högerbanan Peter Svensson. 7.66. Nej, 7.77, ursäkta mig, har han kollat in på. Och i vänsterbanan Marius Wagenius, kval 5 just nu, 7.96. Det här ser väl trevligt ut i båda banorna? Ja, absolut. Rakt och snyggt. Så får vi några putsningar. Nej, inte i vänster. Marius Wagenius 8.08. Backar av en del. Peter Svensson bättrar sig. 7.67.
Jag tänkte säga någonting att gubben kan fortfarande. Nej. Det är väl lite grann rätt också. Jag ska inte räkna bort Peter Svensson på något sätt. Sen sist ut i klassen då, innan vi ska gå över till som ni ser rulla fram i vattnet nu, junior dragster, är alltså Peter Rundström med vänsterbanan från Uppsala. Just nu kval etta på 7-5-6. Går iväg där. Låter väl som växlarna går i fint. Klockar in på 7-5-1-9 och ja, ska man ändå hålla på kan man väl lika gärna vara duktig på det. Absolut, 293 km i timmen. Så det där var ju en bra körning. Det finns att putsa på hela vägen, men 7.51 räcker ju ganska långt. Här då är vi tillbaka. Vi såg ju junior dragbike förut. Nu kollar vi på junior dragster och då är ju kvalförvarandet på samma sätt. Att vi kvalar på reaktionstid. Sen är det dags för elimineringar. Framåt söndagen skulle jag gissa på. Då kommer man alltså välja sitt eget tile-in. Men nu när vi kvalar så är det reaktionstiden som är det viktiga. Och här såg vi hur Harriet Agrid redan igår första rundan ut, vill jag minnas, 0,0031 i reaktion. 31 10 000 delar reaktionstid. Men så såg vi nu i morse Moa Agrid. Skulle inte vara så mycket sämre, 0,0038. Det skiljer alltså 7-10 000 delar mellan kvalettan och kvaltvåan Harriet och Moa Agrid. Jag tycker det borde vara innefatta en skaplig godisbåt. Jag kan också konstatera att de är förmodligen betydligt mer morgonpigga än vad en annan är. Oh ja, men det är väl nästan alla. Ludvig Eriksson då ska vi se. 18 plats, 0,19 i reaktion mot Billy Nilsson Elén i höger, 0,15. Tror inte att de gjorde någon förändring i kvallistan. Olle Strid från Järvsö mot Texas Enroth Nynäs. Kvaltrean Olle Strid. Det är kul. Han hade väl 0,02. 200 i reaktionstid för Olle. Och Texas på 10:e på 700 delar. Absolut, och det borde också ge en knuff uppåt mot en 56:e plats kanske. Eller en sjunde till och med. Ja, hörru du, Olle Strid han drar på sig en liten röd lykta så då får han ingen bättring på tidkortet den här gången. Men det är ju också så, man ska inte säga att de chansar, men friskt vågat, hälften vunnet. Alltså, såklart. På något sätt, de här åker ju ett par tävlingar per säsong också, garantera. Så de här namnen ser man ju, många av dem, nästan varenda tävling man följer. Så ja. De vet ju hur bilarna fungerar, de blir ju skickliga chaufförer till slut med. Ja, alltså det är ju inga tillfälligheter att man har bra reaktionstider eller kör bra på dial. Nej. Det är som det är. Ju mer man tränar desto mer tur har man. En i Vassankari vänster, kval 6. Sen har vi Melvin Danielsson i höger. Så vi får någon bättring. Inte där. Nej, de behåller tiderna, tänkte säga, kvalplatserna. Och de gör även bra reaktionstider. Ja. Skulle man reagera på 300-ringar, 500-ringar i en eliminering så har man ju gjort någonting väldigt bra. Och nu blir det väldigt mycket fokus just på reaktionstider och det kan bli en liten omställning. För nu har du fokat då i 3 dagar på att du hela tiden ska göra någonting och sen blir det ju å andra sidan sätt ska du köra på allt annat. Då blir det blir väldigt omställning i momenterna. Så det är för- och nackdelar med allt. Line Kangas leder serien, får vi över axeln och då ska vi se vad han hamnar från en 11:e plats till vad då? Ja, men i högerbanan Olle Hildingsson. Ja. Ner kval 3. 1, 2, 3, 400, 4000. Olle Hildingsson ifrån Delsbo. Så nu har vi alltså Harriet Agrid 0,0031, Moa Agrid 0,0038, Olle Hildingsson 0,0042. Det skiljer 11-10 000 delar mellan kval 1 och kval 3. Pepina Kangas i vänsterbanan, 3 i serien och sen har vi Assa Löfte i höger. Kval
nian. Vi går iväg och Assar drar på nummer 07. Då borde han också ta plats där som 4. Då trycker han till Olle Strid i kvallistan. Det är väl precis så det brukar se ut också. Desto fler kvalrundor vi får när det är kval på reaktionstid. Det kan ju vara 10-tal eller något som ligger på liksom dubbelnollor. Ja. Och då måste man ner på trippelnoll, alltså 0,30 och sen en siffra. Det är sjukt bra reaktionstider på, och det har det ju varit av tradition i Junior Dragster. Och det har ju hänt mer än en gång att det här skapar ju problem när de blir lite äldre och kanske börjar åka större bilar. Och sen har man då 900 runder i kroppen. Då är man svarslagen när man ska åka mot gammelgubbarna. Så är det ju. Och har lärt sig från tidigt skede att reaktionstider är viktigt. Absolut. Oavsett vilken klass du åker i så är det alltid att vinna på bra reaktionstid. Meja Hildingsson och sen har vi Vilde Ahlgren Sannerman som har 16 mot 19 än så länge. Det är ett jätteskutt nu från 19 till 7. Det är coolt. Det har vi hissåkning. Det tycker vi om att se. Det ger goda vibrationer om man säger. Meja Hildingsson fortsatt kval 15. Och då har vi fransk-tysk duell ser vi här nu. Marie-Cheyenne Camilleri från Montpellier, Frankrike. Julian Goodside högerbana från Utsebad Ninhagen. Enkla namn att uttala tycker jag. Kval 18 är vänster, kval 16 är höger. Det är 19 inkvalade bilar i Junior Dragster. Julian med en jättebra förbättring från 11 hundringar till 3. Ja, och då upp till en 10:e plats. Fröken Camilleri behåller 18:e än så länge. Nu har vi bra flow här. Par efter par kommer fram. Agnes Gustafsson är vänster. Tur Elby höger. Två Nyköpings förare, sen säger Jönåker Nyköping. Det är ett kast emellan bara, stenkast. Agnes bättrar sig också. Ture Elb en liten rödlykta där, då får han behålla sitt bästa tidkort från föregående. Från 12 hundringar till 5 för Agnes i vänsterbanan. In på en 12:e från 17 till 12. Det är bra. Här har vi kvalettan i vänster, Harriet Agelid. Svårt att bättra sig känner jag. Ja, fönstret är i och för sig öppet. Ja. Det ska vi inte ta ifrån. Albin Eklund i höger. Från Umeå på en 16:e så länge. Och nu har vi sett en trend. De flesta har ju faktiskt gjort en liten förändring och en liten förbättring. Ja. Och Albin gissar vi teamar ju med Eklund Racing som vi också brukar se åka en skaplig Audi i vanliga fall. Ja, precis. Och det är bra puts på grejerna. Det är lite kul att titta, för går du förbi där utifrån, allting är bra ordning. Trailern och lastbilen och hela kittet. Hoppla. Oj, kolla här. Harriet Agelid gör en repetition. Ingen förbättring, men man gör återigen en dubbel nolla. En 7000-delars resa. Och Albin Eklund gör en liten rödlykta, vilket jag kan tycka är lite positivt. För då måste du också träna åt det hållet och veta, för att få in den här känslan. Harriets reaktion där hade gett den en kvalfjärde plats om hon inte redan har varit etta. Och bara göra en repetition på det fränt. Då sätter man väl lite skräck i motståndarna känner jag också. Oh ja, men man kommer in under hjälmen på dem och det är jätteviktigt. Moa Agelid, kval 2:an, ska hon göra precis samma sak. Nej, men hon provar. Hon får med sig en rödlykta ifrån den här kvalomgången. Vilket är helt okej. Harriet Agelid fortsatt kvaletta, Moa Agelid 2. Olle Hildingsson upp på en tredje plats. Assa Lahti såg vi gick in på en 4:e. Olle Strider från Järv så in på en 5:e. Så det blev lite ordning och reda. Ja. Det är som, och med ordning och reda menar jag på att de gör förbättringar. Många gör väldigt fina förbättringar och det är det jag menar att det är så man ska göra i ett kval. Man ska bjuda på en underhållning. Ja. Och de här klasserna nu faktiskt kan ju rulla tillbaka till depån och börja ladda för morgondagen också. Börja finputsa och
Janne Hyvärinen i... Ja, du får gärna ta min om du vill. Superklasserna då, 3 klasser som har blivit ihopslagna. Och det var ju, som vi ska vara helt ärliga, för att det börjar rasa lite deltagarantal. Det är Super Street, det är Super Gas och det är Super Comp. 3 klasser som hade ett fast breakout på 1090, 990 och 890. Nu kör vi dem ihop och kör i superklasserna. Janne Hyvärinen är det ifrån Finland med den underbart vackra skeva 55an på vänstra sidan. 897 ska åka 890. Erik Jansson i högerbanan med en jättefin Charger, även han. Eller fin bil förstås, inte även, han har inte samma bil. Nej. Åker en 987, det är väl en 990 bil, det är väl en supergasbil det där. Ja. Och en 938 på Janne Hyvärinen den här gången. Har en 897 sen tidigare då. Så det är nära hans 890 breakout. Tittar vi på ledningen här, eller på hur det ser ut i kvallistan, så är det Marcus Andersson som har en supergasbil som har åkt 990 och en 6 på slutet. Sen har vi Micke Nilsson med Dragstern då, som är en superkomp-bil. Micke Nilsson som åker i 2 olika klasser på de här tävlingarna. Är jäkligt erfaren chaufför, en räv i sammanhanget. 8909. Det skiljer alltså där 300 mellan dem där. Ossi Oikarinen har åkt 991 på en supergasbil. Och så har vi en 991 till på Erik Hylander ifrån Åland. Och Clement Dubois har åkt en 893 på sin superkomp-bil där då. Så att det är liksom, om vi struntar i sekunderna då, och så tittar vi då, har vi 90, 90, 91, 91, 93 om vi tittar på topp 5. Och det är liksom, ja, det där ser ut som det gjorde i superklasserna för ett antal år sedan. Jäkligt tajt. Och nu är det ju så att vi har faktiskt 17 stycken inkvalade, men jag tror att det kommer att bli en sån här all-run, va? Jag tror det brukar bli det i superklasserna. Ja. Och då kommer vi att få en stor haltande 32-bilars steg i slutändan. Ja, och se Oikanen som nu är kvaltrea har då åkt en 991. Kommer fram med den gula Camaro. Mats Karlsson i högerbanan med sin Roadster från Umeå. Men visst, 997. Ossi Oikarinen har väl kört den där bilen i provstrid tidigare. Det tycker jag låter bekant. Ja. Just det. Förra året rent av vill jag säga kanske. Om den inte var allt för säker, men ja. Och kan han hyvla av en 100-del nu så är han liksom, alltså vi talar om en 100-dels sekund. Det är alltså betydligt mindre tid än vad det tar att blinka. Men kan han hyvla av den då är han nere på 90-tider även han. Och Mats Karlsson, jag har inte riktigt varit där jag är van att se honom med Roadster. Och så orkar den 91 igen och det är, det är på 10 000-delen får vi skilja de där körningarna åt. Och vad hade vi på ingen bättring för Mats Karlsson. Ingen bättring för Mats Karlsson. Nej, han åkte 10 sekunder någonting. Micke Kalin då. Den gamla Micke Kalin som har tävlat framgångsrikt i massor med bilar genom åren. Åker nu en supergas-klassad Camaro. Ska åka 990 och 1017. Stefan Andersson med Chevellen som alltid lämnar så snyggt. Även det är en 990-bil och en 1007. ...994 nu för Micke Kalin. 993 för Stefan Andersson. Så där ja, då bägge två liksom skärpt till sig då. Då har vi alltså Marcus Andersson. Nej, vi hade 9061 på honom sedan tidigare. Vad tog vi vägen med Micke Kalin då? Kval 8 nu när vi då har Roger Lindblad där framme med Austin Bantaman.
Och kvalettan i högerbanan med sin orangea Vega. Ja, just så. Marcus Andersson med den här Chevrolet Vegan. En rödlykta spelar ingen roll under kvalet för tiden blir ju exakt ändå. Det är ju bilen eller motorcykeln som startar tidtagningen. 9.96 för Marcus i högerbanan. Ja, 9.98. Det var hans bästa tid på Roger Lindblad där. Och Marcus är väl som jag och Micke pratade om en produkt av de här junior dragster-förarna som har kommit upp. Som har kommit upp, ja. Vilket gör honom jättestark när det börjar bli elimineringar sen och vi räknar in först över mållinjen. Reaktionstiderna börjar spela roll. Han har inte bara en eventvinst under bältet om vi säger så. Många vinster. Mats Nordin i högerbanan med sin Cortina. Ja, Cortina. Alltså det är klassiskt på något vis. Även om vi är många av oss som är väldigt insnöade på amerikanskt järn. Men det där är snyggt alltså. Engelskt järn. Jag tänker vänsterbanan, Christer, har vi Clement Dubois. från Okej, Saint Symphorien i Frankrike. Han har åkt en 893 med sin frontmotor dragster. Det är alltså en superkomp-klassad dragster. 893 åker 896 den här gången då. Och 991 betyder förbättring för Mats Nordin då. Clement åker 896 med 186 km/h så sluthastighet tyder på att man släpper av ganska mycket. Men det där tog upp vår vän med Cortinan upp till en tredje kvalplats nu. Mats Nordin. Christer Rulin då, en gammal räv med samma bil har han åkt i många år. Den Ford Fairlinen. Kval 8 just nu på en 994 på sin supergasbil. Och så har vi Erik Hilander då. Som blev nerpetad ett snäpp alldeles nyss. Behöver skala av en 100 även han. För att vara nere på 9-0 någonting sånt då. Ja, skalar en hel del. 9,75. 9,75, det var lite för snabbt för hans del den här gången alltså. 9,92 ändå för Christer Rulin. Christer Rulin håller sig fortfarande mittfält, ska vi säga det. Kan man säga att Christer Rulin är en supergas-inventarie? Ja, det kan man faktiskt säga. De är ju ett gäng där som åkt runt på många tävlingar i många år. Ja. Christer och vi till bland Annika Larsson har vi som tyvärr inte är med här. Nej, just det. Nej. Men Micke Nilsson då, nu snackar vi om ytterligare en och bägge två som är framme nu. Micke Nilsson med dragstern, Thomas Hägg med korvetten. Bägge två har åkt väldigt mycket i superklasserna och breakout-klasser. Micke Nilsson är just nu kvaltvåa på en 890. Vad åker han den här gången? 8901. Och då är man kvaletta. Då är man kvaletta. Micke Nilsson tog sig förbi Marcus Andersson med, ja vad blir det då? Det blir 5 tusendels sekunder. Jajamensan. Och då har vi en nöjd Lars Helander som kommer och går här. Ja. Lina Andersson då, vad gör du? Lina Andersson ifrån Hudik. Är just nu, det är ju en superkomp-bil, 890-klassning alltså på superkomp. 890 breakout, har åkt 899. Här finns det faktiskt en del att skala av, 900 sekunder. Och tittar vi på ännu mer siffror så är det faktiskt en 10-del de kan skala av. Ja, precis. Så är hon liksom, då är hon där och det är inte omöjligt för henne, det vet jag. Ja, hon delar väl på den här bilen nu med Vilma. Ja. Som vi ser står bredvid där och tittar på. Ja, just det gör hon ja.
Eagle Eye. Ja, Det spottar du direkt. Och det är ju då sista bil ut i våran supercar-klass. När vi ser att vi rullar fram stock över stock. Okej. Men alltså först fokus på Lina Andersson, högerbanan. Nu skalar hon av så det. Lite mindre än en tiondel. Och åker en dubbelnolla. Så Micke Nilsson bara fick vara kvaletta i en liten stund. Det ser väl ut som det var ett problem där, va? Ja. Det där är... Åkte nog... So when leaving superclasses, Mikael Nilsson number 1 with 8.901, Marcus Andersson second with 9.906, Mats Nordin is third with 991, Jussi Oikarinen is fourth with 91 as well. When stepping over to stock, superstock. Och stock, superstock, 2 klasser egentligen som är uppslagna till en. Det är stock, där du i princip inte får göra så rasande mycket med motor. Och du är begränsad till 9-tum slicks. Superstock får du åka bredare slicks. Du får få valfri kam fortfarande med standardkonfigurationer på motorn. Valfritt insug under huven. Och lite sådär då. Och alla motorer är klassade av NHRA med hästkraftsantal. Du tar det gentemot vikten och då får du din klassning. Vi har Ari Körke på vänstersidan som brukar lyfta framhjulen snyggt, långt och elegant, och Amanda Holmqvist på högersidan. 9-11 bättring för Körke vänster. Jajamensan. Det var det vi sa här tidigare i morse att... Vi måste åka liksom nästan en sekund under index. Vi stod ju, vi ska inte säga att vi stod och var besvikna, men det var inte så många som bättrade sig i morse. Nej, det var det inte. Men kanske har vi det nu. Tommy Längdahl på vänstersidan, i Dustin Johan Stam på högersidan. Och tittar ni på scoreboardet så ser ni vilket index den här bilen har, vilken tid den bör köra på. Och så kan ni jämföra. Och nu vet vi att vi måste vara typ en sekund under index för att vara med i toppen. Oj, vad det drog snett för Johan Stam där. Ja, men bra reflexer. Ja, räddade det där. Tommy Längdahl den repan är med ögonen på Tommy Längdahl som har till 11.05 sen tidigare. Oj, tappar till 11.33. Så ingen förbättring för hans del där. När, ja, det har inte undgått någon att mitt hjärta klappar för Chrysler. Och den här helt fantastiska Max-wedgen, Erik Perssons Sport Fury som kommer fram. Det är ju en av de ultimata dragracingbilarna ever, måste jag säga. Och Sebastian Johansson åker en lite modernare Pontiac Firebird. 12.15 har vi på Erik Persson med Sport Fury. Han har åkt en 11.44. Vi vill faktiskt se lite snabbare än 11.44 på Sport Fury nu med Max-wedgen i. 11.25 i högerbanan för Sebastian Johansson. Han har varit nere på 10.42 än så länge. Ja. Kommer en 100. Och 11.43, ja. Det är en liten, ja, precis som du säger, en 100 på Erik Persson. Ingen förändring i listan överhuvudtaget. Och Leo Jansson då från Uppsala med Mercury Kometen. Som, han är långt ner, han är på plats 30, men då ska vi se, han har 11.40. 11.45. Och 11.45, ja, som index, och han har åkt 11.40. Så alla 30 bilarna kommer att få välja sitt eget drive-under när det börjar eliminera sen. Här är Gevalius i högerbanan, stormar mot mål. 10.27 och 10.33 nu. Och en 11.42 på Tony den här gången. Tappade någon 100-del. Ett uddaval av bil faktiskt i de här klasserna. Att åka med en cab. Tony Åberg, Camaro Convertible. Jonas Bengtsson är det som åker den hjullyftande Camaron.
på högersidan. Och han brukar åka långt på bakhjulen, vilket får igång mig. En så superstock i svenska och betyder åka på bakhjulet. Långt, ja. Ja, verkligen. Och rakt och fint också. Rakt och fint och snyggt. Ja, han har 9,92 sin bäst. Vi har 11,76 på stock. 9,84, 214 km i timmen. Ja, okej. Det var en förbättring för hans del. Vi hade ingen förbättring i andras vänsterspåret. Det blir ju ny kvaletta, Jonas Bengtsson förstås. Ja, det vart han! Jajamensan! Ny kvaletta, Jonas Bengtsson. Lasse Bodén nerpetad. Ja. Lasse Nyberg nerpetad. P.A. Lindström, som vi alltid vet med challengen, kan komma och liksom slå till. Är kval 27 av blygsamt just nu. Mattias Färm är det med Venom-Mustangen. Som också han alltid lyfter fram hjulen. Så elegant, så elegant. 9,45 som bäst just nu, kval 5. Ja, jag håller ögonen på P.A. Lindström då på sin 10,56 och åker 10,52 den här gången. 9,44 för Färm, bättrar sig även han lite grann. Flyttade inte upp honom i kvallistan på vänstersidan där, men Thomas Paulsson med den ligger mycket snygga lilla Novan. 23 just nu, har ett index på 11,85 som vi kan se där nere på scoreboarden. Har åkt 11,25. Stig Ottosson, högerbana med sin sköna Galaxy. Driftar lite utåt. Tappar någonting på vägen. Och spottersna hade pejl på att det försvann någonting där. 11,24, en liten förbättring på Thomas Paulsson med Novan. Även Stig Ottosson bättrar sig med en 100. Ja, det var en 100 även i vänsterspåret alltså, okej. Nu har vi sett ett antal reper när de har förbättrat sig lite grann mot vad de gjorde på slutet igår. För i morse hade vi inga förändringar i listan alls, tror jag. Nej, kanske bara att det var någon. Det var någon. Det var Nej. knappt någon som bättrade sina tider än. Så att Och det är ju, jag har sagt det tidigare, det här är lite grann en måttstock på väderförhållanden och banförhållanden. För det finns inte så mycket du kan göra för att ändra performancen på de här. Nej. Du kan justera lite grann gentemot olika väder och så vidare. Men annars så är det nästan en måttstock på hur fort det kan gå. Julle nu då, Jörgen Lindgren med Bel Air 62an. Manuellt växlad, liten motor K. Klassad. Det är alltså långt ner. 12,55. Kolla Pitot i högerbanan med sin Camaro från 70. Var hemma i natt och bytte växellåda på den. Jag tyckte att det saknades en bil i deras depåplats igår. Ja. Den var hemma i garaget och bytte växellåda under natten på Kolla Pitot. Julle, vad kan du göra? Du har en 11,95 sen tidigare. Sopa i växlarna nu så där underbart som du gör. Och åk en 11. Nej, vi har någon fel på tidtagningen. Där vart nog knas, ja. Karla bättrar sig definitivt. Vad åkte Karla nu då? 10,77 nu? Ja. Nej, det var Torbjörn Lås. Ja, okej. Det går lite för fort där nu. Karla åkte 10,68. Just nu 10,68, ja. Då kanske det var värt det där växelpriset. Då var det värt att vara vaken i natt och byta växellåda. Henri Jalava med Camaron ifrån Finland. Torbjörn Lås är det som åker Camaron nu. Torbjörn Lås klingar för mig att det var en Plymouth Duster för många år sedan. Men nu är en Camaro. Henri Jalava tidigare 10,72 åker nu 10,83, tappar lite mer än en tiondel där. Torbjörn Lås, han tappar också lite grann. Ingen bättring. Nej. Har vi då kval 3 i vänsterbanan. Lasse Bodén. Jajamensan, nerplockad till en 3:e kvalplats. Började den här sessionen. Och jag har i min högerbana Bosse Rangenebro. Kval 13, 10,93 som bäst på sitt 11,85 index. Vad kan Lasse göra nu då? Är även han gagnad av de lite bättre väderförhållandena? Kan han klippa till och åka fortare än 10,34? Han åker 10,33. Tar honom upp en kvalplats. Han är kval 2 nu efter Jörgen Lindgren.
Jörgen Lindgren ska ju bort. Jag menar, Julle fick en sluttid på 5,32. Så den ska bort. Ja, då är Lasse Bodén kvaletta igen. Så, just så. Och Jonas Bengtsson är 2 nu. Och Nyberg som väl kommer fram lite senare här. Nere på en 3:e kvalplats. Och frågan om han kan ta sig förbi igen. Fredrik Frisberg med ytterligare en sån asfrän Sport Fury. Där bakstolpen liksom går åt fel håll. Det är en fantastisk bilddesign. Arto Sulle på i stor högerbanan. Numera i en Pontiac. Fredrik Frisberg, 10-13 sen tidigare, åker 10-17, tappar lite granna. Och 10-14-39, vi har en förbättring på Arto Sulle på där. Frisberg är ju dessutom från Norrköping och har den goda smaken att tävla för OBMK. Ska vi sluta tjata om det? Nej, kör du. Kjell Gisslar. Uppifrån numera Rättvik. Och gissar om Karla Pitova hemma bytte växellåda så kanske även Rick McCann var med och hjälpte till. Han var nog med och hjälpte till där, ja det tror jag. Vi har honom i högerbanan med sin Camaro från 84. Kjell Gisslar just nu 25:e kvalplats på 9,87 på den Camaro. På ett 10,40 index. Rick med 9,79 som bäst, 10,50. Kapar 200 till 9,77. Och vi hade en 9,79 där på Kjell Gisslar. Så Kjell Gisslar nu upp till en... han är fortfarande någonstans under 20 där. Ja, det känns som det är många som bättrar sig men det händer inte så mycket i kvallistan. Nej, för att alla förbättrar sig en liten aning liksom. Per Fagerström uppifrån Näsviken på vänstersidan. Och Anders Lind i höger, sin Pontiac GTO. Köping. Problem för Fagerström, men vi tittar på Anders Lind då. 10-21 är tiden att slå från tidigare. Åker 10-20, förbättrar en 100, typ någonting sånt där även han alltså. Anders Lind, vinnaren ifrån den förra tävlingen för Stock Superstock. En annan som har varit med länge och alltid är att räkna med, det är Björn Bondesson med sin framhjulslyftande stock. B-stock automatic Chevelle. Han har ett index på 11,25 och åkt 10,13. Kvalfemma. Kvalfemma på det. I högerbanan hittar vi Anders Hållén. Kval7, 10,28 på 11,35. Så det åker alltså... 1,1-1,2 under va? Ja. Så det blir till att ta in. Men vi har också sett att nästan alla har förbättrat sig någon 100-del. Sida vid sida. Jag gillar. Bondesson, 10-13 sen tidigare. 10-12 nu. 10-14. Ja, 10-24 för Hållén i högerbanan. Kapar 400. 400, jajamensan. Ja. Och då har han kappat lite mer än vad de andra har gjort faktiskt. 400. Vad har vi Hållén då på en 7:e kvalplats? Men vi får fram sista paret i Stock Superstock. Och här är ju Lasse Nyberg då. I Mustangen. Lite sned nu vet du. Därför att nu är han nerpetad så det är ett snäpp där. Till 3:e plats blir det då om vi ska räkna bort Jörgen Lindgrens tid där. Och han vill nog gå upp till team och vara under teamkompisen Lasse Bodén. Kjell Eriksson i underbara Dart GTSen. 10.05 Lasse. 10.05 har du sedan tidigare. 10.02 räcker det. Han går upp som kvaletta. Han slog teamkompisen Bodén där. Det här är jättekul med det här teamet som liksom växlar hela tiden där uppe. Jättekul. So when leaving Stock Superstock there is
Lars Nyberg is new low qualifier. Lasse Bodén second, Jonas Bengtsson third, Björn Bondesson fourth and Mattias Färm fifth. When stepping over to street. Yes. Och här har vi ett fast breakout, precis som i superklasserna. Och det fasta breakoutet är 8,60. Mikael Svensson just nu kvalnia med Korvetten. Sven-Olof Avingskog ifrån Skutskär kvaltia. Vad det var iväg och snabbt reagerat på herr Avingskog. Men Mikael Svensson, vad gör du nu? 8,95. Det är liksom, ja. Det tar upp honom en bit upp, men han åker från en 9:e kvalplats upp till en vadå? Han blir kvar på en 9:e trots den förbättringen alltså. Nu ser vi Thomas Hauge ta i högerbanan. Och Ari Remal. Remal, ja, är med bjucken, med turbobjucken. Norsk-finsk duell här, alltså Klaukala mot Fredrikstad. Och vad har vi? Vi har Hauge i högerbanan på en 8:e plats, 8,78 som bäst. Ari Remal på en 4:e kvalplats på en 8,66. Och vi har ju då Brännström, nu kanske du nämnde kvalet med 8,62. Precis. Och den här... Tindre Eriksson, alltså 8,62, 8,64, 8,66, 8,66, 8,67. Så ser toppen ut än så länge. Ja. Men inga 8,60. Nej, och det känns väl lite märkligt ändå. Det här är ju deras 5:e kvalrunda totalt. Och vi börjar vandra för Thomas Hauge i högerbanan. Han har ju manuellt växlat i den, vet du, så det är, ja. Kolla här då. 8,61, en ny kvaletta. Ari Remal is now new low qualifier with an 8.61. Excellent. Hur gick det för Haugen? Han är kvar en bit ner där. Ja. Sandra Lidén med Skevanovan, den riktigt lila Skevanovan. Kvalsexa just nu, och kan hon ta bort precis en 10:e, då blir det jättebra. Precis en 10:e. Hon har åkt 8,7008. Jag tror det ser ut som Thomas Hauge är ståendes där borta, va? Ja, det är han nog, ja. Du har alldeles rätt. Ner mot banslut, Thomas Hauge. Tar han sig fram till den där gaten som finns där uppe någonstans? Ja, han är utanför bilen. Han är utanför bilen till och med, okej. Som sagt, han vandrar ju väldigt mycket där. Ja, kan vi ha bakaxel trouble? Såg ut som de låg under och tittade efter någonting. Har väl hamnat mitt emellan de båda gaterna också, tror jag. Så vi kanske får hjälpa honom. Ja, det får vi nog göra. Om han är ute ur bilen så har han inga planer på att försöka flytta fordonet för egen hand. Thomas Hauge från Hauge-familjen. Long time racing från Fredrikstad i Norge. Och jag gillar normen från Fredrikstad, för jag förstår precis vad de säger. De pratar nästan svenska. Ja, efter att spendera ganska mycket tid där uppe genom åren. Och även på Gardermoen så har jag faktiskt inga större problem med någon av dem. Men det finns väldigt mycket dialekter där uppe, liksom på norska sidan. Och ibland ändrar sig dialekterna om man åker bara ett par mil, så låter det helt annorlunda. Ja. Och det finns några ställen, men jag menar, det har vi här också. Åk från Rättvik och över till Älvdalen. Och då får du liksom, då får du koncentrera dig för att vara med på som sägs. Jag tror faktiskt att för ett tag sedan så vart älvdaliska klassat som ett eget språk. Okej. Ja. Ja.
Jag tänker mest Älvdalen är inte det förknippat med dansband. Ja, okej. Tror jag. Är det någon dansbandsfestival där uppe? Ja, de har ju... men band i alla fall, vad tror jag. Ja, okej. För de har ju en av de, vad många säger, de bästa cruisingarna överhuvudtaget i landet. Det är den uppe i Älvdalen. Lovprisad av en massa folk. Hörde, vi har Kristin Mathisen med en 50... Det är den mest otroliga bilen att välja för att åka racing med. En 59 Cadillac, men har gjort det så väl. Så hon är just nu kvalfyra, 866 på 860 indexet, eller breakoutet. Och Sandra Lindén som du pratade om med Novan när det vänsterbanan från Krokom är just nu kval 6, 870. Och det skulle ju bara kapa en tiondel. En tiondel så blir det jättebra. Det lät jätteenkelt. Så Ja, exakt. Vi tar bort en tiondel bara. Ja. Det vi väntar på nu som vi pratade om det, att vi ska hjälpa Thomas Hauge av banan. Vi ser att han nu inte längre står vid muren till höger utan är ute till vänster. För att kunna ta ut svängen och komma igenom när han boxerar på första gaten där borta. Och så fort vi ser bilen från hela sidan, och det gör vi nu, då vet vi att då är det sekunder kvar innan vi kan släppa på. Så får vi hoppas att det inte är något allvarligt med Thomas spel heller, utan att han kommer tillbaka till nästa runda. Och jag vet inte, jag har inte varit med på alla klasserna. Har Kjetil Hauge varit ute? Kjetil pappa alltså? Ja, jag tror inte han var det nu idag. Nej, okej. Eller tidigare idag. Men han åker ju Pro Street gör han ju. Och inkvalad helt okej. Jag ska inte stå här och låtsas, som sagt. Sandra Lidén vänster och Kristin Mathisen i höger. Vad har vi kvar då? Vi har... I street, jag ser att vi har ett par upplinade här. Jag tittar runt stolpen. Ett par till här. Och så Rud till ingår ju också. Och sen ser jag, vi som snackade om det för en liten stund, så jag ser Kjetil också här framme nu. Ja, utmärkt. Man kan tro att du vet vad vi pratar om. Nej. Och så. Kristin Mathisen i högerbanan, 8.66 som bästa tid. Och Sandra Lidén med Novan. Där drömscenariot är att kapa exakt en tiondel. Vilket som sagt var, det låter så enkelt när vi snackar. Det är iväg fint för Kristin i högerbanan. Det gör det inte för Sandra. En 8.66 tidigare, 8.62 för Kristin Mathisen. Det är kval 3. Kval 3 blir de på det, ja. Puttar ner Tindra Kristensen. Just det. Vi behöver få... Sandra Lidén är ståendes på banan så innan vi får, ja, exakt. Med en Cadillac 59. Mycket duktigt jobbat av det där teamet, måste jag säga. Där fick vi fram kvallistan uppdaterad, så då har vi alltså Ari Remål 8.61, Anders Brännström 8.62 3. Kristin Mathisen blev 3 alltså på den. 8.62 6, så det skiljer 3000 delar. Ja. Men det, nu börjar det bli riktigt tajt i toppen alltså på street. Det är inget ovanligt, det är ju nej, precis. Just street och pro street känns som att det är... Det är lite som superklasserna var förr alltså. Det är riktigt tajt. 8.61, 9, 8.62, 8.62 och så har vi, vad sa vi nu då på tusendelarna där? Det är 4, det är 1, det är 2, det är 3 tusendelar. Och så har vi Tindra på 8.64 och sen 8.67.
Fränt. Så av 12 inkvalade än så länge så har vi 5 stycken på 8-6 tider i alla fall. Då vi har 2, 4, det är 5 bilar kvar och 6 i street. Martin Häggström tar i med sin Volvo 144 vänsterbanan från Lit. Och det erkänner jag utan omsvep. Det vet inte jag var det ligger, men han tävlar för SHR Sundsvall. Så det är väl troligt att det är uppe i de regionerna någonstans. Micke har full koll på det, vet jag. Han brukar förklara. Ja, men han är ju ifrån liksom lite norrut där. Från landet menar du? Nej, det menar jag fan inte. Han står inte här, va? Stellan Karlsson med Chevellen. Hammarö, det ligger alldeles utanför Karlstad. Kval 11 respektive kval 12 där framme nu. Det roliga med Martin Häggström med vänsterbanan är att han har åkt alla 4 kvalrunder tidigare och har fortfarande inte åkt på rätt sida på rätt sida. Nej. Men förut var det 8:59,45 så att väldigt nära. Men han har gjort en breakout i alla och nu backar vi av, vi kommer att träffa det. Problem för Stellan i högerbanan. Det har det nog varit flera repor för honom om inte jag missminner mig. Han åker 8:63, så ja, nu är det på rätt sida Martin Häggström. Med ett avslag vill jag säga, lät det som. Ja. Men 8:63? Det var nog tvungen till att göra det för att hamna rätt. Men 8:63, vart räcker det då? Det räcker till en... Kval 4. Ramlat ner från kval andra plats till kval 5 här bara under den här kvalet. Under den här kvalsessionen. Men hon själv är ju framme nu i vänsterbanan med sin... 144. Nej, det är Martin. Det är ju, hon åker macket då. Mustang. Magnus Johansson i högerbanan i alla fall. Med sin Pontiac. Så, där har vi Macketta, du hade alldeles rätt. Magnus Johansson med Pontiacen. Vad har vi Magnus nu då? Han bara kvalsexa vill jag säga. Ja, bara kvalsexa. Alltså i det här getingbot är kvalsexa jättebra, men vi brukar se Magnus lite bättre än så. Ja. Sida vid sida. Hoppsa. Där har vi ju Magnus Johansson. Så Magnus Johansson, 86009. 9-10 000 delar ifrån och då blir man så där glada. Det är både glädjeskutt och löpsteg, gillar att se. Härligt jobbat. Och som sagt, Magnus Johansson, det är så där det brukar se ut när han får det att stämma. Lite så är det faktiskt, ja. Tinner Eriksson, det var ingen bättring för henne, va? Tror jag inte. Nej, jag tror inte det. Nej, det var ju bekymmer där. Ja. Men so a new low qualifier in street. That is Magnus Johansson. And we got the first 8.60 elapsed time in the class. And not just 860, 86009. 9 thousandths of a second from the perfect run. Andreas Rud med Malibon. Racket. Nu känner jag igen bilen, för nu ser jag den från sidan. Det är bara att det är bara blivit svart baklucka på den. Nu är jag hemma, så det. Går det fortare om man har en svart baklucka? Vi får väl se då. Ja. 872 har han åkt sedan tidigare. Oj. Varje gång han kliver på varje spets med gick i så driftar han närmare och närmare vänstermuren där. Kommer behålla sin 8:e plats då i kvallistan. 12 inkvalade. Men som sagt, det var kul att få se den där som vi väntar på att tjata om, den första 860-körningen. So Magnus Johansson is low qualifier in street
Ari Rimal is second now with an 8.61. Anders Brännström 8.62. Kristin Mathisen fourth 8.62. And Martin Häggström 8.63. And of course for Magnus Johansson that almost perfect run 8.6009. 9 tusendelar ifrån den perfekta körningen. Ja. Och 10 tusendelar, det är inte mycket. Det är så lite som man lägger 10 tusendelar i en låda, så finns det alltid plats för en till. Alltid. Ja. Ja. Så små är de. Och då kommer vi göra klassbyte så fort vi är färdiga med det. Vi gör en liten snabb dusch av banan. Och så kommer vi åka Pro Street. Samma likadant fast tvärtom. Samma likadant fast lite snabbare. 1 sekund snabbare, bra precis. Breakout för Pro Street är 7.60. Det tror jag nästan de allra flesta har fått pejl på nu. Och det brukar vara extrem fight i den här klassen. Ja, då har vi ju faktiskt tid här nu att gå igenom. Vi har ju fått se 2 860-körningar här. Eller 760, ursäkta. Den första igår, Renate Rosén Skinne i sista kvalrundan. Och nu första kvalrundan i morse vill ju inte Fredrik Gravningen vara sämre. Ja, och åkte 7.60,74. Så det skiljer ju 19 10 000 delar mellan Gravningen och Renate där. Sen Och sen, jag tänkte säga det, Renate Rosén Skinne och Anna Knutes brukar ju vara de som ligger i toppen. Men nu är det Fredrik Gravningen som ligger i topp. Men Anna Knutes trea då på 7.62. Maurits Rodberg 7.63. Och sen Lars Berglund på 7.64. Kalle Monnekoski 7.65. Ja, det är liksom det är toppen där. Och sen fortsätter det 7.60 ner till 10:e kvalplats. Så är det 7.60 tider som gäller. Så 17 inkvalade och 10 av dem har åkt 7.6 tider. Och det är ju jätteroligt. Men samtidigt så vet vi att det är ju minst en handfull till här som har tidigare åkt 7.60 och ofta kanske det låter fel att säga, men ja, men möjligheten finns där. Ja. Den här listan kommer inte att stå sig till slutet på dagen. Det tror jag inte. Nej. Och hur var det? Det är 16 bilars stege, alltid. Och vi har 17 inkvalade. Och just nu utanför på 17:e kvalplats är Emil Johansson. Däremot kan vi säga så här att den som vi brukar kalla det för bump spot, den sista tiden som man måste slå för att ta sig in på stegen, den är 8.31 och vi brukar faktiskt se snabbare tider där. Så att om man säger bakom då, vad sa vi, bakom 10:e plats, där är det ganska stor spridning faktiskt sen bakåt. Och det tror jag kommer förändra sig lite grann nu. Hur ser det ut i själva serien då när det gäller de här bilarna? Det är ju Lars Berglund i topp, va? Ja, jag har för mig det. Jag har för mig att det är så. Det är Lars Berglund i toppen, det är Angelica Larsson som tvåa och Renate som trea. Det är toppen på serien just nu, på Summit EDRS-serien. På fjärde plats Tony Vahtera. Har vi Tony Vahtera, är han här? Nej, han är inte det. Vi pratade faktiskt om honom igår när vi var ute och gick i depån, att vi saknar hans snygga gula Opel. Jo, det är han som har den, just det. Taxi. Ja. Och Gravningen på en femte plats i serien. Ja, en snabb duschning innan vi går vidare alltså till den snabbare av de här två klasserna med fast breakout, street och pro street. Och vad kan vi få i Pro Street nu då? Jag har som sagt 2 stycken 760
körningar i toppen med Fredrik Gravningen och Renate Rosén, och Anna Knutes är inte riktigt där än. Jag menar, vi talar om hundradels sekunder, men det är det i den här klassen. Hundradels sekunderna är så viktiga när det är så tajt. Så det skulle inte förvåna mig om vi ser Anna Knutes in på en 7.60 även hon. Och det var ju som vi snackade om på förra tävlingen här på Tierp Arena. Så har jag för mig att Anna Knute, jag kommer inte ihåg, men det var många körningar på raken som var 7.60 någonting. Ja, och sen gläder det mig då. Jag pratade ju lite grann om den gamla legendariska provstockföraren Kjetil Hauge, alltså pappa till Thomas Hauge. Härjade i provstock enormt mycket, men det är många år sedan. Nu har han alltså plockat ihop sin gamla provstockbil som han har sålt, köpt tillbaka från lite olika ställen. Och nu är den här tillbaka. Det sitter alltså en sån här Ford-hem i den. Det sitter en länkolåda i den. Du vet, en gammal länkolåda med spakarna som man drar i. Det är precis som det var då. Ja. Och här är han tillbaks nu och åker alltså i Pro Street med den här. Ja, jag tycker det är jättekul. Han gör det med nära på sig också. 7.67 än så länge som bästa tid. I en bil som definitivt är overkill för det, men nu för tiden väldigt underkill för provstock. Du vet, en sån där skitfrän gammal Ford Hemi. Ja, det är så ballt. Det är så ballt. Ja, jag håller tummarna för Kjetil. Gammal är äldst, finns ett svenskt uttryck som säger. Jag skulle aldrig räkna bort honom om jag skulle upp och börja åka mot honom. Speciellt inte om man då har åkt 7.67. Nej. 700 delar ifrån. Det är... Vad man säger, räntorna går aldrig ur. Nej, det är sant. Men jag menar, 7.67, det är alltså 700 delar på gran, det tappar du lätt. När det börjar bli elimineringar sen. Men återigen, han har ju inte gjort det lätt för sig. Jag tror de allra flesta här åker med hyfsat moderna automater. Kjetil, en gammaldags länko. Du vet, med sån här, det är så mycket reglage och spakar som man tappar ordningen på vilka som är vilken. Liksom. Det är asballt. En liten gnosning till. Vi behöver ha banan i kontinuerligt toppskick. Och det är ju som Micke G pratade om lite grann tidigare, att för att hålla en bana perfekt, då måste man göra underhåll på den också. Vara på alla små grejer som är hela tiden. För börjar den sen tappa, då har man ett jättejobb att få tillbaka den till superskicket igen. Tror du det är jobbigt att komma och landa med sitt plan när det sitter så här mycket folk på läktarna? Jag tror de håller på och övar start och landning, vilket jag tror att det här planet håller på med. Då är man koncentrerad och fokuserad på annat. Ja. Vad är lättast, start eller landning? Ingen aning. Ingen aning. Jag tycker nog starten känns bäst när man får beställa in en gin och tonic. Ja. Det är min erfarenhet av flygning. Tvek om du kan göra det på det där planet. Nej. Då ska vi se.
är det sista. Ja, jag försöker lyssna på den här kulsprutekonversationen som jag hör i bakgrunden från banpersonalen. Du vet när de pratar som dritt så med varandra. Men jag måste säga att jag uppfattar inte för de pratar så fort just nu. Ja, det där var sista vändan. Har vi några som gör en liten sista inspektion. Ja, det är spottersarna som är ute. Vi har spotters från Sverige och från England faktiskt, från Santa Pod. Okej. Som är här och jobbar. Spotters, det är de här som alltså hoppar över muren och ut och känner, tittar och verkligen kollar banan. Så fort man ser något misstänkt. Över muren, kolla och ofta ser man dem köra med fötterna. För man märker faktiskt om det finns ett tunt oljespill så känner man det faktiskt bäst med foten istället för med handen eller framförallt ögonen optiskt. Det kan du missa emellanåt. Då är det dags. Då är det dags för fortsatt kval i Pro Street. 760-klassen. Ett fast breakout på 760. Peter Trång, just nu kval 13 med Pontiac Firebirden. 792 har han åkt tidigare. Och sen har vi Kjetil med den gamla Prostock-bilen. Peter Trång som du sa där också, kval 13 plats i vänsterbanan med 792 där. Ja. Det skulle bli förvånande om det inte kommer en bättring. Ja, exakt. Och även om det inte gör det nu så vi lär det komma imorgon. Vi är vana att se honom längre på mer 760 liknande tider om man så säger. Och som sagt, den ni ser på scoreboardsen 8.31, det är det som är bumpspotten just nu. Den 16:e platsen, eller 16:e tiden. Just nu Linné Strid 8.31. Utanför Emil Johansson 8.95 som vi nog kommer se här med Volvon hoppas jag. Och då, jag tror att vi kommer att sänka bumpspotten ganska rejält inom de närmaste kvalrundorna. Först ut alltså, Peter Trång vänster, Kjetil Hauge i höger. .775 i höger. Och 770 på vänstra sidan för Peter Trång som förbättrar. Ja, till en efterplats. Nytt par ut. Har vi ytterligare en. Vi har ett par riktigt snygga skeva 55 tävlingsbilar. Det här är den andra och jag gillar det. Och Jerry Hellström är det i vänsterbanan från Hedemora. Ja, det är han som åker skeva 55. Sorry, kval 12 var just nu på 775. Behöver även han plocka av en 10-del ungefär. Och Trine Fossum då? Från Fanrem. Från Fanrem. Fanrem motorverkstad. Det är svårt att tro att en motorverkstad i Fanrem har försett hela dragracing Europa med lustgasmotorer. För Fanrem är inte stort kan jag säga. Nej. Det hör man nästan på namnet att det är ingen stor by. Och då menar jag by på svenska. Ja, Jerry Hellström vänster, Trine Fossum höger
Jerry 7.75 som bästa tid, Trine 7.68. Och 7.62 för Trine i högerbana. Jajamensan. 7.76 var det bättre. Trine. Vad innebär det för Trine? En kval fjärde plats. Fjärde kvalplats, så ja. Hon var ju alldeles nyss var hon den sista på 860-körningen, men nu är hon alltså på, vad sa vi nu då, 7.62 Trine Fossum. Ja, det ser bra ut. Linnea Strid, med också en skeva 55 från Järvsö. Jag tror de fick mecka ganska mycket igår om jag inte läste fel att byta en topp, va? Okej. Och sen har vi då Renate Rosén Skinne. 2000 delar bakom kvalettan Fredrik Gravningen. Ja. Ja, det är ju Gravningen som håller killarnas fana starkt här. Annars är det ju Renate som är kval 2, Anna kval 3 och Trine kval 4. Tjejernas dominans i provstrid. Ja. Renate Rosén tävlade i stock, tävlade i provstock, tävlade mot Skinnebröderna. Och sen blev de ett och så har de varit försvunna ett tag och kom tillbaks, för det är väl 3-4 år sedan, och gjort det med här vart det något konstigt omtag för Renate? Det är så... Nej, Linnea åker ju innan granen är aktiverad och jag tror hon lurar med sig Renate. Ja. Båda åker alltså innan vi får ens gult ljus och då så får du ingen tid helt enkelt, för tidtagningen är inte aktiverad. Den vet inte om man död. Nej. Tyvärr, så kan det gå. Men då kommer nästa som jag är övertygad om vill vara och slås upp i toppen. Anna Knutes på vänstersidan. 7.62, så kan vi inte ha det. Jag pratade alldeles nyss om att de åkte väldigt många 7.60-repor på förra tävlingen. Kommer du ihåg hur många det var? Jag tror det var 6 i rad, 6 totalt. i rad, 7 totalt, ja. Och sen så var jag uppe i Orsa Tallhed och då var det inte riktigt lika många, men det var ju samma sak där. Att i alla fall, jag tror att i finalen åkte de 7.60. Och ska man åka 7.60 någon gång så är det väl i finalen. Ja, om man väl har tagit sig dit. Så är det ju. Men det är alltså Anna och Hasse, de är ju oerhört skickliga. Som sa, de åker ju en annan klass också emellanåt. De bara byter maskin i bilen och vinner den klassen också. Vad kör de då? 440 Outlaw du kan köra. På Mantorp till exempel vann man för 2 veckor sedan. Så att, ja. Vad har vi då? Vi har Christian Salemark i högerbanan. Just nu kval 13, 7.89 med sin Toyota Supra från Umeå. Och som sagt, jag är faktiskt riktigt nyfiken på vad Anna Knutes gör nu. 7.62 sen tidigare. Så vi ser då en 1.09 på 60-foten. Så har vi 4.82 på 200-ringen. Ger oss en sluttid som säger 7.56. Ja. Men Salemark då 7.90, ingen bättring. Repeterar i stort sett, hade 7.89. Men gjorde inte Anna Knutes en breakout i förra kvalomgången också? Så kan det vara. Ja, då har man inte riktigt hittat tillbaka än. Angelica Larsson ifrån Färnäs. Helt rätt, Christian. Åkte 7.55 förra rundan. Och 7.56 nu då. Ja, och som sagt Angelica vänsterbanan kval 10, 7.68. Högerbanan Ulf Rapp. Ja, vad har Wappen gjort då? 8.009. Men de går och sopar efter rappspel efter burnout. Det kan vara så att det ramlar ut lekakulor fortfarande sen igår. Jag har varit med om att städa bilar efter att ha varit i lekakulan. Alltså det är verkligen ingen lek alltså.
Och de letar sig in överallt, men jag menar, man är ju glad att lekakulsfållan finns där. Absolut. För den bromsar upp bilen. Det är nästan alla som har kört ut i lekakulsfållan säger att det är som en stor hand som bara bromsar ner bilen. Ja, också fascinerande. Det är så effektivt, men det gör inte så mycket skada om man har tur. Ja, det är exakt. Men du får sanera. Ja, problem med startförvaret för Rapp. Men Angelica Larsson då? 7.59,6. En sån ytterpytte breakout, men det är en breakout. 7.60 är breakouten för klassen. För Rapp där med ett skutt i starten gav en 60 fot på 2 sekunder. Och då är ju såklart repan över. Vet, de hade men hur är det med Rapps bil? Den är nybyggd för den här säsongen, va? Var det inte så? Ja, de körde med den förra året också, men de har bytt ut lite saker tills i år. Okej, ja. Kurt Orosar ifrån Tallinn, Estland. Med Nissan 300 ZXen. Hittills 799. Vilket var imponerande i morse med tanke på att bilen låg i molekyler igår kväll, så ut som. Emil Johansson i högerbanan, som vi sa, med sin Volvo 142. Är utanför. Yes. Han är utanför just nu. Och det är ju då tiden som vi ser där på scoreboarden 8.31. Det är ju där Emil måste åka eller åka under för att ta sig in och få köra elimineringarna på söndag. Så som det är nu. Ja, nu har vi fler kvalrunder kvar. Ja. Det vet vi, men det är precis som du säger. Det där det är ett första steg. Att åka bättre än 8.31. Men jag vet ju att han är kapabel att åka bättre än så. Nu kommer vi ju iväg också, Emil. Härligt att se. Stormar mot mål. 8.09. Det är definitivt en förbättring. Det betyder att vi har en ny bumpspot. För han är ju snabbare än Elias Strids 8.31. Och en 8.80. Nej, förlåt. Jag var 7.99 sen förut på Kurt där, ja. Då ser ni direkt där att 8.31 är borta från scoreboardsen, står 8.09 istället. Och det är den tiden Emil åkte. Och då Linnea Strid utanför som det ser ut just nu. Och hon fick ju tyvärr ingen tid här i sin tidigare runda då hon drog med sig Renate i startförfarandet. Ja, exakt. Lars Berglund är ju ledare av serien. Men just nu, ja, i det här getingbot, men inte bättre än 6:a. En 7.64 skulle behöva ta av lite granna på det. Lite granna som betyder 400 ungefär. Ja. Alldeles riktigt. Ja. Tja! Hej! God dag, goa herrn. Välkommen! Ska du ta och presentera dig själv? Karl-Erik Kihlman heter jag, jobbar med Speedgroup. Och jag ska bara hålla ögonen på Berglund lite blixtsnabbt. 7.54 gör en breakout där. Så, ja! Ja, jag rådde ju runt den här shootouten som vi har här i helgen. De klasser som kommer precis nu, Pro ET och Super Pro ET. Och det här har ju föregåtts av olika sätt, kvalificeringssätt. Man kan bli event winner, som de vi har framför oss nu. Sofia Sandström och Ronny Tekonemi. Och sen den andra sätt att kvala in, de har varit topp 25 i EDRS, alltså Summit Racing EDRS-serien för ungefär en månad sedan efter den första Piteå-tävling. Ja. Så det blir ett speciellt kvalförhållande, vi kan återkomma. Ja, jag tänkte säga det är crème de la crème vi har här. Absolut. 9.43 Sofia Sandström har hon valt som dial-in. Och 9.23, det gick väldigt fort för hennes del där. Ja, det är ju crème de la crème, så du säger, och det är från 3 olika länder dessutom. Ja. Finland, Sverige och Norge. Norge, just det, ja. Så de som vi ser på den här tävlingen, den här shootouten som vi har nu, det är de som alltså har vunnit tävlingar eller varit topp Precis, någonstans. Ja.
de får komma hit. Ja. Hur är det med poängen i serien? På den här tävlingen? Inga poäng från den här serien i och med att det då inte alla kan köra. Nej, utan att det är en shootout. Vi har Stefan Nilsson med den jättesnygga Chevanovan. Kval 7 just nu och Julia Tikkoja med ett Duster. 10.64 och det går lite långsammare än det och 11.83 åker 11.85. Vart har det Julia Tikkoja någonstans? Till en 4:e kvalplats. Vi talar om bracket. Jag vill kalla det för bracket fortfarande. Nu vi talar om EDRC och så vidare. Ja, I min värld är det bracket. Jag vet att det är ett vedertaget namn, men jag vill kalla det hellre för dial-in racing. Eftersom bracket betyder intervall och det här är inte intervall. Men okej. Det är bracket racing. Du väljer ditt eget breakout. Du ska åka så nära som möjligt under kvalet. När vi börjar eliminera ska det vara först vid mållinjen, men inte under. Och vi har Lars-Erik Jonsson med Mustang Fastbacken 67an och han och Kovaka med Rambler American. De kryllar inte av alltså. Nej, och det är dessutom det är Summit Racing som står bakom den här shootouten här. Ja. De är ju sponsrade av EDRC-serien dessutom. Men det är ganska mycket deg. Här är det bra deg. Det är alltså $10 000 per klass som vi då fördelar ut från 1 till 8. Så kommer man igenom första elimineringsrundan imorgon eller på söndag, då har man en slant säkrad redan. Och vinnaren kan vinna upp till $4 000. Peter Häggström är det som åker i den framhjulslyftande Camaron. Hade satt att dial in på 10.40, åker 10.56, tappar lite grann mot vad han har gjort tidigare. Och så tar vi Niklas Westin då. Vad hade vi Niklas Westin görandes nu? Tog honom in till en 3:e kvalplats. När vi talar om de här klasserna nu, då är det ju faktiskt så att då får vi välja dial-in mellan rundorna också. Precis, både i kvalet och elimineringen. Så att istället för de här andra som åker mot ett fast index så måste justera bilen på något sätt. Så här kan man vara lite lat och då ändrar man bara någon hundradel på tiden istället. Eller hur mycket nu det går åt. Lite lat, för det här låter som en klass för mig. Det är jättesvårt naturligtvis det här också. Men det kanske är något enklare än att tuna bilen till en tid. John Tidé som är på vänstersidan är den som leder serien. Där det här alltså är utanför den. Åker 10.56 på ett 10.57 index. Ja, dial-in, dial-in. Men han är alltid med och är duktig. Absolut. Alltså. Jag ska säga att just den här klassen Pro ET, här kan du i princip komma med din bil från gatan. Visst, du behöver ha en frisk maskin som är konsistent, som går likadant hela tiden. Du behöver ha en låda kanske som står i växlarna bra. Och en bakaxel som klarar av diff och motorsex. Ja. Då kan du vara med. Vi hade en breakout på Anders Edin som sista bil då i Pro ET. Eller är de här också Pro? Nej, nu snappar vi över. Då tar vi gränsen där 9 sekunder istället. Och jag hörde ni snacka lite med förra rundan och då sa jag att det här kan man även köra dragsters. Men det är faktiskt även i Pro ET tillåtet med andra chassityper än dörrar. Ja, det är det alltså, okej. Så att hittar man ett begagnat eller ett chassi någonstans, altered eller dragster, behöver du inte stoppa i speciellt mycket motor för att kunna vara med och åka och göra bra ifrån det där. Och det finns några, jag tror framförallt i Norge finns några sådana ekipage. Ja, jag har faktistt trott att det bara var karossbilar. Nej, det är inte det. Det är fritt även. Jag hade fel. Ja. Det handlar ju också om, som vi talade om tidigare, säkerhetstänk. För när vi börjar de här och har snabbare sluthastighet, vi kan inte ha så stor skillnad i sluthastighet, för om det händer något då blir det illa. Hans Nilsen är det med Novan. Just nu kval 15 och Oskar Hemmingkorpe är kval 3 med sin Cheva Split Window. 8.78 har vi på Hans Nilsen, 8.93 på Oskar Hemmingkorpe. 8.89, det är en rejäl breakout på vänstersidan, 8.87. Jag har breakout på bägge två där faktiskt. Ja, det är väl ganska typiskt när du kommer in en bit på dagen. Banan har blivit bättre, luften förändras och det går fortare och fortare. Men är du medveten om det så kan du alltså förändra dial-inet.
Precis, här för man ju noga loggböcker och gör man inte för stora skillnader i maskin för övrigt, då kan man gå tillbaka på gamla siffror och lufttryck och allt vad det är, temperatur. Och då vet man ungefär åtminstone var man ska börja. En som jag kan två stycken jag kan tänka mig gör det och håller kontroll hela tiden av det nu. Micke Nilsson på vänstersidan, Kristina Nygren, kvalettan i högerbanan. Micke är nog en bland de som har mest siffror i bagaget. Men det har varit en liten breakout och för Kristina då, 8-14 på 8. Det var breakout på bägge två där alltså. Och har man ögonen öppna bakom, då ska man se att breakout också. Det är små marginaler, man kan säga det är lätt när man får välja sin egen tid, men det kommer att skilja 100-delar, kanske 1000-delar när vi börjar efter kvallistan är fastställd till sist. Så jag skulle säga att vi har ju lite speciellt kvalförfarande, men nu får jag gärna säga vilken kvalplats som får nu i alla fall. Men efter det är färdigköpt, då kommer vi alltså att prioritera de som har varit event winners. Och det är 4 stycken i Pro ET och det är 6 stycken i Super Pro ET. De kommer att kvala om de första 4 respektive 6 platserna i de olika stegarna. De får en fördel där kontra de som har kvalat in via topp 25. Och för att det ska vara en vits att om någonting värt att ligga högt upp i kvallistan, förutom att man i Super Pro ET där det är 18 bilar som har kvalat, du garanterar en plats. Men det är också det att vi kör en provstege. Och det betyder att ettan möter 16, 2an 15 och så vidare. Så att du får alltså en sämre på pappret motståndare ju bättre du är i kvalet. Så det finns fördelarna med för de som har event winners. Så man kan säga att just på det här eventet, den här shootouten, det är ganska mycket som skiljer emellan alltså. Mot en normalt förfarande på vanligt. Shootouten är en egen grej. Ja, vi anpassar det här från år, inte år till år, men när vi ser att vi måste göra någonting lite annorlunda för att det ska bli så bra som möjligt för alla parter. Då kollar vi med Summit Racing. Fanny Andersson är det som åker 34 Forden och vi har Martin Larsson i den lilla dragstern. Och vad hade vi? 8.36, 8.38. Det var tajt på Martin Larsson, 8.15. Det är inte så tajt på Fanny Andersson där. Vad tar det Martin Larsson? Martin Larsson, kvalsexa just nu. Och mer Alters. Ja. Jag får väl nästan kalla 34 där för en Alter också. Det lite också. Ja, Dina Os med en Bantam Altered. Just nu kval 8. Har satt ett dial-in nu på 8.18. Jag tror att hon hade det förut också när hon åkte 8.22. Men som sagt, hon har möjlighet att ändra sitt dial-in mellan varje runda. Och jag har inte historiken här. Janne Söderqvist från Pori i Finland har satt ett dial-in till den här runda på 8.77. Är just nu kval 10, men vad kan de göra nu? Dino, som sagt, Altered tycker jag är så... och det är lite signifikant för den här klassen också att de har så mycket olika karosstyper. Jag har ju till och med haft Stavlund med och i Fannekar. Ja, just det kommer jag ihåg, ja. Ja, Dina Os, 8.18. Ska du krypa närmare 8.18 den här gången? 8.18.75, suveränt. Dina Os går upp till en andra kvalplats, alldeles bakom Kristina Nygren. Och här är det lite kul för att där är det ju faktiskt så att de är event winners bägge två, så där stämmer kvallistan perfekt. Ja, okej. Ja. Utan att du behöver gå in och liksom och konstruera. Ja. Och det är ju tidtagnings eller personalen här fantastiska som hjälper till att göra det reda ut det efter där. Den sista svängen imorgon. För de här tidtagningssystemen är ju upplagda eftersom vi tävlar normalt sett, så det blir manuell påläggning. Du, en som jag har noterat är väldigt duktig på att justera dial-inet. Det är Pontus Garefelt som vi har på vänstra sidan. Har valt den här gången 782. Har tidigare åkt en 783, men jag tror att han hade 782 då också.
Erik Johan Engeset är det som åker Suncoast Dragster på vänstersidan. Just nu kval 9. Skulle inte förvåna mig om Garefelt tar sig upp i toppen. Riktigt hela vägen upp i toppen den här gången. Garefelt hade det 782. Gör en breakout där. 874, 8, ja, Engeset, Ja, kval 4. Ja. Skulle man ha som så till exempel var det på förra helgen, när det blir många kvalrundor, börjar komma upp i 7-8 kvalrundor, då skulle vi förmodligen ha 3 stycken som skulle få skiljas åt med tusendelarna. Ja. Så det är inte enkelt på något sätt, utan det är otroligt små marginaler. Even Nilsen ifrån Hummelvik i Norge på vänstra sidan med en roadster lite åt Altered-hållet, men en Altered har ju en centralplacerad förare och vi ska hårdra det, men jag tycker nog att det är lite Altered-hållet det här. Jan Hallman har tävlat väldigt, väldigt framgångsrikt med sin Volvo 142. Vad har vi dem nu? Even Nilsson på 17:e kvalplats. Hallman på 9:e kvalplats. 8.31, vad kan Hallman göra den här gången? 8.33, det bör nog ta upp honom en liten bit. Even släppte av där då. Ja, Och nu hamnar vi tillbaka på 70-talet här på något sätt. I vänsterbanan. Och Mors, just det. Mors åkte ju med Dynapack Alterden. Ja. Som redan Anders Land sa när den bilen kom hit, liksom, ja, väldigt länge sedan. Ja. Den är i princip okörbar, sa han. Det måste väl vara runt 50 år sedan, eller? 76 någonstans? Eller var det ännu tidigare? Nej, jag tänker inte hålla på med det där. Nej, men det var länge sedan. Ja. Mats Arnsson Vanvik, Trönderbörden, kval 6 just nu. Har åkt 8.41, har lämnat ett dial-in den här gången på 8.39 i högerbanan där. 8.58 på Johan Mors. Oj, 8.57, en liten breakout, och vad hade vi på andra sidan? Ja, nej, det var inte riktigt. Här har vi faktiskt de som jag inte missminner fel är både 1 och 2 i den vanliga EDRC-serien. Ulf Zackrisson på vänstersidan. Alltså det Zacke var det, jag trodde det var Micke. Nej, då är det fel. Micke Nilsson. Ja, nej, Micke hade vi för en stund sedan. Det är Ulf Zackrisson det där. Men Amanda Sjöström Andersson. Hon är i alla fall 2 i serien, så långt var det rätt. Just det, Zackrisson hade inte vant sig riktigt att se honom i Dragster. Han är ju Dagens gamla kille normalt. Det känns jättefel, men för oss gamla uvar. Han börjar finna sig i det här och det går bra med. Ha en snabb koll då på kvallistan så här långt. Kristina Nygren är kvaletta, Dina Os 2, Johan Mors 3, Erik Johan Engeset 4, Oskar Hemminkorp 5. Det är topp 5 som det ser ut just nu. Ulf Zackrisson på vänstra sidan har lämnat ett dial-in på 7.82. Vi har Amanda Sjöström Andersson lämnat ett dial-in på 8.15. Kan vi få dem nu att åka väldigt nära, men inte under? Det är definitivt under för Zackrisson. Han gör en breakout 8.19. Ja, det är i närheten för Amanda. Men räcker just nu inte bättre till en 10:e kvalplats för Amanda Sjöström Andersson. Och det här innebär att då vet vi att det är tajt upp i toppen. Ja, det är riktigt tajt upp i toppen. Jag måste säga nu, vi har ju i högerbanan har vi ju Jimmy Larsson och med broder Niklas då, som står och dirigerar. Julia Andersson ska jag också nämna i vänster. Men bröderna Larsson, alltså för ungefär 2 dygn sedan, då var de beredda att kasta in handduken.
då nyhopplockade motor fungerar inte. De skrotar ju totalt med vevstakar ut genom blocket till Gardermoen förra helgen. De har inte sovit mycket. Nej. Och sen kom de hit och körde en litet breakout i morse och fortfarande 7 sekunders körning trots en betydligt mindre motor. Så de är ändå nöjda. Men de är sist nu, de måste ta sig upp och lägga på rätt sida. Ja, de är ju utanför, just det, för vi har bara 16 bilar som kommer att kvala in. Ja. Så just nu är även Nilsen och Jimmy Larsson utanför. Och nu inte är det där pappas gamla bil. Jo, det är ju det. Och de köpte Europamästerskapsvinnare Prostock. Ja, och flera år i rad. Utan att fråga pappa. Sen, kolla vad vi har köpt. Nu fick jag lite ståpäls. Ja, nu tittar vi på racingen som den är just nu. Gilly Andersson tittar jag på 8.37 som dial-in. 7.92 på Jimmy Larsson. Och 7.92 Åkerman. 7.92.11 åker Jimmy. Och han är kvaletta! Långa sena nätter. Paid off. I pappas gamla liksom... vilken rysare. Nu fick de lön för mödan när de lagt ner de sista dagarna. So when leaving Super Pro ET, Jimmy Larsson just did a fantastic run. He's now the low qualifier. Kristina Nygren is second. Dina Oos is third. Johan Morse with that little Dynapack altered is fourth. Ja, jättekul utveckling blev det på den där klassen. Och som sagt var, $10,000 ska fördelas i och för sig på allihopa. Men det blir en rejäl skvätt med deg till vinnaren utav de här Super Pro ET och Pro ET. Och jag vill fortfarande kalla det för bracket, gammal surgubbe. Ja, jag håller med dig. Jag är halvgammal. Jag bara... Jämförelsevis är man ju rena ungdomen. Tänk att det är påhopp hela tiden. Skulle vi aldrig göra. Inte i den här branschen. Hörru du, det här med Jimmy Larsson och att han blev en pro-etta nu då. Kvaletta i pro-ET eller Super Pro-ET. Det blev en liten saga det där på något sätt. Det där är en hjältehistoria på något sätt. Värt att minnas. Jag tänker nu är det fortfarande kvalificering. Men det är som... Jag vet inte. Jag tycker sånt här är så otroligt. Och jag visste dessutom inte om vad Kima berättade att de köpte tillbaka det. Ja, det visste jag om. Hörde, nu är det dags för Super Twin. And we're back in the European Championship categories. Yep. And this is Super Twin, second round of qualification. Hopefully we will see a Octane. He had big problems plenty of times, not just this weekend. But it looks like he's still running, the engine is still running. And he will race against Chris van Nimmen from Belgium. And none of them have a proper qualification time. So they're just... Yep. Opheim leaves the line really good. Early shot off. 1:05 in 60 foot. I think that is a really good run. Here we go. The first numbers, the short number. The short numbers, yeah. So Erling Opheim stops the clock at 8.70. Chris van Nimmen 16 seconds there. But if we just a quick look, how are qualification in a Super Twin at this very moment? It is Per Bengtsson, low qualifier 6:15. Marcus Christiansen is 6:31. Anders Jensen 7:44. Frank Åslund is fourth 8:26 and 8:70 for Erling Opheim. But I mean, okay, it's going in the right direction. And this is the second round in the F5. Yeah, and the first one, I think
we thought that it's very difficult to make good runs, but Per Bengtsson didn't care about what we said. He doesn't listen. He never listens to us, unfortunately, because we have so many professional things to tell. Yeah, sure. Okay, Martin Bühler in the left lane, non-qualifier, still. Sven-Olof Rolstad, number 6, 889, and I believe that if we see halfway 3 seconds, 201 meters, about 3 seconds, then we have... That's the way to go. Yeah, we have a really good run. Something happens. For Rolstad, but Martin Bühler. Yeah, 697. 697, 301 kilometers an hour. Rolstad definitely. There was blow off there. Yeah. I saw some pipes leave their places. Yeah. Okay, 6.97. Martin Bühler in right now on the third place. Yeah, he is. He is actually. It's yes, a really good first round. From being totally outside, not even qualified, into third position there. And it's going to be an 8-cycle ladder. Outside at the moment, Chris Van Nimmen and Olaf Menzi and Greger Johansson on what we call the bump spot. Yeah, and right now the bump spot 10.17, and it's going to be, tighter. Oh yeah, it will. Sven-Olof Rolstad getting some help to get off the track. Yeah. Pick up some stuff. When we in just a little while we'll see Roman Sixta in the left lane. And Frank Åslund. He's one of those 4 guys in Rolstad's team, or we can we can say that. Yeah. And they're running similar kind of bikes, similar kind of engine setups. Yeah. And I just have a quick look at the European Championship situation when we started this. Yeah. Yeah. Yeah, we haven't. When we started this morning. Exactly. We haven't counted points. That was Marcus Christiansen is number 1, Anders Jensen second, and Roma Sixta that we have now in the left lane is third. And Roman Sixta is a non-qualifier as well. At the moment. Yeah, and if Roman Sixta made a pass, and then we are 11 bikes qualified. Exactly. But we still have an 8 ladder. But he can make some issues, some difficulties. Real good in the left lane, struggling. Roman Sixta, 7.16, 250 kilometers an hour. Yep.
And that means Roman Sixta is into the field, into a 4th position at the moment. And right now we got Svein-Olof Rolfstad at the bump spot. Oh yeah, okay. So Greger Johansson is for the moment outside the ladder. Yep. Olaf Menzi outside the ladder and Chris van Nimmen outside the ladder. But we still have quite a lot of qualification runs. Yeah, and next is Greger Johansson, and he's having the right left lane, and he's got a chance to improve. Okay, exactly, and get back in the ladder. That is 889, and I mean, if he runs what he usually do, it wouldn't be a problem. It wouldn't be a problem. If he ran a really good 200, and he's good at it, you know. Greger Johansson most of the time made really good passes at 200 meters. So you had right again. Well, we didn't have the mics on, so no one but we can tell that Krille, my friend, yes, he, you know, fast as an arrow, saw that it was wrong driver on the right side. Now it's corrected. Now it's correct. Of course, that Marcus is Greger Johansson in the left lane. Yeah. That is Marcus Christiansen. Real nice hitter. Marcus Christiansen, he's going for it. He's going for it. And we got a 6:36. We had a 6:31 previously, but a 6:36 this time. And did you notice he started drifting out directly out from the starting line, but compensated immediately. That looks like driving a speedway back, you know, and still Greger Johansson outside right now. It's Svein-Olof Rolfstad at the bump spot. Okay. And we're talking about the 60 foots time. I know you're a little bit into that. Yeah. We had for Marcus Christiansen this time 1.07, even though it looked a little bit strange out from the line for him there. But I think it was after the 60 foot he started to slide a bit. Yeah, okay, could be, yeah. Yeah, must have been. Must have been. When the clutch locked up and you've got a fully effect, fully to the rear tire. Yeah, exactly. yeah. But it looks easy when he does that. He drives it. He drives it. I was a little bit worried there. Yeah. Anders Jensen, it took him a while to start his bike. Yeah, but coming up in the left lane. And Per Bengtsson has already done his burnout. Yeah, but if Anders Jensen made a short, hard burnout, there is no problem. No, exactly. For none of them. But I think Per Bengtsson don't want to wait too long. Really great. That's sportsmanship. That's really sportsmanship. They had a little bit of a problem starting the engine, make a short, really hard burnout, and done. Yeah, and they are. Don't keep really Per Bengtsson waiting. That was. Per Bengtsson, the low qualifier, has a 6:15 from previously today. Problems on the right lane. Anders Jensen Anders Jensen really has a 7:44, 6:81 this time, improving once again. 6:81 takes him to the 3rd position. So with Per Bengtsson having a little bit of struggle there,
but it's still the low qualifier at 6:15. Marcus Christiansen is 6:31, is second. Anders Jensen now third with 6:81, and Martin Bühler 6:97 is fourth. Roman Sixta there, but then we take a look at the bottom of it all, of the qualification list, and outside at this very moment, Greger Johansson, Olaf Menzi and Chris van Nimmen, and the bump spot is now 8.89, and that is Svein-Ola Rolfstad. And Menzi can do something about it, because here he comes. Here he comes in the right lane. Olaf Menzi is he can make it by himself. Oh yes, can exactly, you say so? Exactly, yeah. Got to be quicker than 8:89 though. Yeah, and he should be that. Our Swiss rider. A short, really hard burnout. Yeah. I'm a little bit worried that there's still water on his tire. Yeah, not in the burnout, but when he, goes forward. But I don't think there was any problem. No, it was an illusion. Okay, yeah. I think it looks a little bit wet, but no worries. Olaf Menzi has to go quicker than 8:89. Yeah, oh no. No. Problems? Directly drifting from, extremely right. A little improvement from 15 second down to 12 seconds. Yeah. But still outside. It is an improvement for sure, but I mean, definitely still outside there. So when leaving Super Twin, Per Bengtsson still in the top there. Yeah. From his previous run. I think I could. Soon, very soon. I couldn't find it. I have a list. Super Twin bike. So we say... No, I found it. Good. Per Bengtsson in the top there with a 6:15. Marcus Christiansen second, 6:31. Anders Jensen third, 6:81. Martin Bühler fourth with a 6:97. When we're going into Top Fuel bike. Yes, and we got Luke Farrugia from Malta on the left lane, and he had Thomas Pettersson on his right side. And Luke Farrugia. And both of them are funny bikes, aren't they? Yeah, definitely. Farrugia are not qualified yet. Oh, no, he's not. No. He's not. Okay. For some reason, I don't remember actually. True. Thomas Pettersson, 9.66. Third position. Yeah, and I actually think we are going to see a couple of more bikes into this category compared with this morning. Ooh, is it?
Crossing the center line. Yeah, but take a look at Lutz Ferrugia now. He's down. 6:66, 307 kilometers an hour. And he's got a qualification time. And to even top that, he's low qualifier at the moment. Yeah. Luke Ferrugia from being outside all the way up to #1 qualifier. Excellent, excellent. 0.2 of a second better than Kari Rautanen. Rautanen stands in the water right now on the bleach box on the right side. That white and black, very beautiful motorcycle. Kari Rautanen from Finland, and he will run against Peter Andersson from Upplands Väsby, Sweden. This is two beautiful funny bikes. Sure is. Peter Andersson right now on the third place with 7.34, and I don't know if he have if he could go down in the 6 second something, but I know that he has been down to 7.2 something. Okay, yeah. Let's see what this round brings. This looks really good for both of them. Straight like an arrow. 7.3 in the left lane, 6.72 on the right. Kari Rautanen. Well, it doesn't improve his position though. Luke Ferrugia is hard to beat. 6.66. Yep. And I don't remember the speed. No, sorry, I don't. Okay. And switching over to motorcycle. Pro Stock bike. And we got Charalampos Businis in the left, and he have no run yet. And he's going up to Dimitrios Petridis. He's number 3 at this very moment. And the time for Dimitrios 7.54. 54. Yeah. But no approved time so far for Charalampos Businis. Yeah, and it's very interesting to see Charalampos can make. Pro Stock bike, and that is no blowers, no nitrous, and kind of a normal clutch. Yeah, at least you let it go from the starting line, and then you don't use it. And we got a time for Charalampos Businis, 8:36. He's now have a proper qualification time, and 7:47 for Dimitris there. It did a little improvement then. Oh yeah, it was an improvement for him. Jérôme Rochemont from France, number 5 spot right now, 8.32. I think I don't think they are so happy about that time. So of course Timo Savolainen on the Suzuki TL. You know, Suzuki TL is a twin. A twin? Yeah, but that's just the body of it. They go going in with that inline 4. Yeah, okay, got but it. He used the body of TL1000, you know. It's between. Yeah, and Timo Savolainen is at this very moment qualified number 2.
Yeah, and he's 0.2 of a second behind George Lyman. Jürgen Lyman, I that think is it's kind of the one to beat in this class, isn't it? Yeah, and it's a big step, 0.2 of a second. No one gonna make any improvement. No, something happens in the both lanes, so they just let off and cruising. And last bike waiting in Pro Stock motorcycle, that is Karl-Heinz Weikum. He's in 4th position right now with an 8:25. Yeah, and he runs body of a Suzuki TL1000. As well? Yeah, as well. Yeah. So I guess it's an aerodynamic advantage on that body. Karl-Heinz Weikum from Ansbach in Germany. We didn't see George Lyman in this round. No, we didn't. For some reason, he's not here with us. Oh, it looks good, really good, and we 761. Yeah. I mean, that's an improvement. So that's a real improvement. Still #1 in Pro Stock market motorcycle, George Lyman. Yes. 7.26. Timo Savolainen second. Yep. Dimitris Petridis is third. Well, we're switching over for a super street bike. And right now we got 15 bikes qualified, yes. And I don't know how many. Oh, it might be stipulated 16. I don't know. No, me neither. I try to find out really quick. It would be fun if there's more than 16. So we had bumper racing, or is there just 8 ladder? An 8 ladder, I don't know. Janos Pascalis from Greece in the left lane, and Elena Revelsi also from Greece. None of them. Yeah, I think we find the issues why we don't have more than 15 qualified. None of these guys are qualified. Yanis Pascalis, Elena Revelsi. Elena was trying but had to not give up, but shut off and go back to the pits. Let's look at Eleni because it's problem for 7.54, and that made her in ninth position. Really good run in the middle of the field, and if there's gonna be a 16 bump up, she's feeling, she should feel quite safe there. Quite. But anything can happen. But I don't think there's any problem. Okay. Before I got here, I was in the pits and I was visiting Matthias Bolin, who stands on the left lane, and I have a lesson in how to drive a super street bike. It's not that easy, I will say. No. And I asked him, is it true that, I talked about the horsepower in one of those engines. I said before, between 500-600, maybe up to 700. Yeah, of course, that's true, he said. And and even more. Up against 800. Exactly. But you can't use 800 horsepower without wheelie bars, street type of tires. Exactly. And they don't
they don't use 800 or 500, maybe 500, not on the starting line, because you have so much clutch and you have low pressure. That horsepower, you know, it adds about 100 meters. Okay. And you can see it. If they have too much power, too much clutch, about 100 meters out, you know, then it gets very slippery. 7:03 for Mattias Bolin, and he's the #1 qualifier. Unbelievable! Thomas Bolin, sorry, Mattias Bolin. Cool. Cool. Yeah, and Mogenslund on the right side, he made a really nice improvement now on the 7th place. 7th, yes, 7.31. yes. So the bump spot at the moment, that is actually 8:11. Okay. Yep. Agelos and Mercedes right now. Laproulos, Jan. Yeah, there are some Greek names that are very hard to pronounce. Yeah. Iris Gruber is more familiar. Yeah, familiar to say and a little bit easier. For some reason, for each guy from Greece, you can tell the name. I'm been hungry, you know. I like Greece food. So outside, at this very moment, in the left lane, Lampropoulos Ioannis. Erik Gruber is inside, but definitely wants to on improve the 15th here. place. Yeah. I think it's gonna be tough. Maybe. No, you are. 8:00 for Lampropoulos Ioannis. Exactly, and right now he's on the 16th position. He's in on the bump spot. And Gruber is 15th. Yep. Yep. And next, Agelos Mercedes against Clemens Valle. And one is outside. Agelos is outside, and Clemens on the 14th place. Yeah. It's hard to tell. And I think it's a little bit fun that Clemens runs a Kawasaki. Yeah. All the others drive Suzuki. Ooh, that's a lot of smoke on the left side. Yeah, a little too much smoke. Yeah. I can see what's happening. Clemens, what does he do now? Oh, he's improved to 728, Really good run. 312 kilometers an hour. So that takes Clemens Valle into 7th position from the scary 15. I think it was 15. Yeah. Yeah, but I'm a little worried about what's happened in the left lane. What happened there? Yeah. That was a lot of smoke, but it doesn't necessarily mean that we have a long cleanup. But all the spotters are out there. Not just the spotters, we got a lot of... I think everyone's outside right now. Yeah. And if we... You mean you and I? You and I. If we take a look on the left lane, you can see our staff, our crew who worked with the track, stands... in a line. And it can mean, unfortunately, it can mean that we have oil down. When you see the legs spread apart like that, they are marking the sides of the oil down. Exactly. Of the oil down. So we have... Doesn't necessarily mean oil, but no, from the spillage there.
Okay, so that means that we will have a cleanup. I'm pretty sure about that. Yeah, some sort of. So Agelos Sambertsidis didn't make it into the ladder. And no, he's on the 7th place. Yeah, 17th place. 17th, Yes. yeah, exactly. Yeah, I'm sorry. Yeah. So that was a kind of a painful run for him. Yeah, doesn't make it, and we do believe that his engine is broke. Yeah, sadly. Well, Okay. You can't tell for sure, but it sure looks that way. Så har vi snackat om att det är en tävling till på Tierp Ja, vi har senare idag. Ja, har... senare i år. Du tänker att vi kör en tävling ikväll? Ja, det kan vi väl göra. Vi tar den. Vi är på E4. Vi ska linea upp. Ja, precis. 25-27 september, Speed Events Finals. Och då gissar jag att det är finalerna på hela EDRC-serien. Ja, det kan nog stämma. Det är nog min gissning. Jag är inte påläst, men jag vet även att man kan tävla om biljetter till Speed Events Finals. Jaha! Man kan gå in här, om man är på plats, då besöker man Speed Group-bussen och så är man med om en utlottning och biljetter till säsongsfinalen. Ja, men det är ju perfekt. Ja, är man här så ska man ju såklart utnyttja. Och bara att gå och besöka dem, det är inte speciellt ansträngande. Nej. För det är jättetrevligt att prata med dem. Ja, absolut. Och jag tänker också att har vi då en liten sanering, jag har för stunden... Ingen uppfattning. Nej, exakt. Och det där, vi kommer att få ett litet besked över radion, eller så begär vi ett besked över radion. Det tycker jag är bra. Man kan gärna... och då passar man såklart på att ta en liten bensträckare, för man har massor med saker att göra in depå när man är på dragracing. Dragracing, alltid öppen depå. Enligt plan, så under tiden som vi sanerar, hörde du, vi är delaktiga. Ja. Vi ser till så att de sanerar. Ja. Så tycker jag att då gör man en plan. Då går man ner och så fixar man chansen att vinna biljetter. Ja, det gör man. Speed Event Finals i september. För då besöker man bara Speed Event-bussen, så är man med och tävlar. Eller Speed Group-bussen. Och den står bakom A-läktaren. Och så tänker jag att när man ändå är där, då vänder man på sig och så går man och köper någonting att hålla i handen som man kan tugga på. Och i den andra handen så tar man någonting man kan dricka. Och sen går man ett varv runt i depån. Ja, så lyssnar man ganska noggrant på när vi kommer ut med ett meddelande om när vi är redo att köra. Igen. Är inte det en ganska bra plan? Jag tycker att det är en jättebra plan faktiskt. En riktigt bra plan. Ja, nu ser vi att de lägger ut saneringspulver. Ja, och det blir som sagt 150 meter uppåt. Ja. Fördelen med de här pulverna som man använder, jag vet inte, det kanske inte heter pulvren i pluralis, men det är att de är supereffektiva. Så in i bomben, ja. Och man också så här, hur blir det nu efter att det blir en lite längre sanering eller att det är ganska mycket olja och så vidare. För av någon konstig anledning så tycker jag att det är intressant just det här med banpreparering och sanering och sådana saker. Men du är ju lite inblandad då har på man lite olika... snappat upp lite grann på det där om vad och hur. Och jag säger att efter en sanering så behöver man inte bekymra sig om att det är sämre. Nej. Så var det. Ja, absolut. Det går tillbaka långt tid tillbaka. Lite så men det är inte det längre. Nej, utan du har en medvetenhet och det finns en bra kvalitet på de material man använder. Så man behöver inte vara orolig för att det ska vara sämre och absolut inte farligare. För det är där man jobbar hela tiden. Är det en sanering så har man som motto att hålla upp säkerheten. Så jag tror inte att... Nu blir det en lång sanering. Vi ser att det går på en hel del pulver. Men det blir också när man kör med de här pulverspridarna. De är ju byggd för att göra det. Det de håller på med just nu. Ja. Så får man en korrekt mängd. Och sen får man låta det verka. Man sopar lite grann. Och man använder förhoppningsvis en form av sopsug. Eller att man går på med traktorn lite grann. I slutändan så åker vi på med sopsugen från... Från Alltransport i Gävle. Exakt, som körs av Klas Klättermus. Nej, det heter han inte efternamn, men han heter Klas. Han står där och väntar på ett besked nu. Jag ser hur spända nära av förväntan. Du kan så mycket saker, Micke. Fantastiskt mycket.
Jag tror att jag är lite autistisk ibland. Nej, så ska vi inte säga. Men och det är inte bara all transport i Gävle som har gett oss möjligheten att tävla. Här på den här helgen. Framförallt Summit, det har ingen missat. Att Summit är huvudsponsor, Summit Racing, Equipment. Vi har VP och Racing jag tror att alla som håller på med någon form av amerikanska bilar har varit inne på Summit-sidan. Ja. Gör det gärna igen. VP Fuels. Spännande. De har faktiskt ett tält bakom A-läktaren. Jag vet inte vilka som bemannar det den här gången. Jag har ingen aning. Nej, inte jag heller. Men där kan man verkligen lära sig saker. Ja, och VP Racing Fuels som det heter, de handlar ju inte bara med bensin eller metanol eller något sånt, utan där finns det all sköns saker. Det finns olja, det finns additiver, det finns väldigt snygga kläder. Det finns amerikanskt företag, men är ju såklart duktig på merchandise. Jag är lite sugen på en keps faktiskt. Jag har inte riktigt vågat mig dit. Jag vet att det slutar med någonting mer än bara en keps. Swecon är med och hjälper till. Och Swecon definitivt en av Sveriges absolut största firmor när det gäller maskiner och den biten. Framförallt Volvo lastmaskiner. Och det är kul. Lastmaskiner är roligt. Vi har provkörde en lastmaskin som Tierp Arena har. Och det är en tämligen ny L70 som den heter, L70G kanske. Och du vet, med spakstyrning och men du vet, det är så roligt att köra. Det är som om man åker en stor maskin, alltså den L70, den är ju medium, alltså den är bra till allt. Men otroligt smidig. Och allting, det finns våg och det finns kamera och det piper och det och då går du igång lite men det är lite grann. Kul. Jag skulle inte neka till att man haft en ny Volvo L70, halvmeter snö och en bra vikplog och så får ploga i skogen. Och så Exclusive Cars ska vi inte glömma, som hjälper till med bilar här. Och Exclusive Cars, jag vet inte hur länge Exclusive Cars har funnits i Sverige. Men det är också en sån här välrenommerad företag, framförallt på pickup-sidan. Man åker alltså med amerikanska pickupper och även andra. Det finns både Camaro och Corvette och allt möjligt. Fantastiskt bra. Så det är kul. Vi har en hel del bra företag som vi har äran att få samarbeta med. Och det är vi tacksamma för. Och det ska inte förringas. Sen finns det en hel del andra. Kanske inte bara de här som vi har pratat om. Sen finns det ju andra företag som gör massor. Ja, exakt. Och vi som hjälper till med massor av saker runt omkring. Och det här är ju som sagt, det finns en hel del bara vi tittar runt om oss. Om vi läser på skyltar och lite sånt där. Och sen finns det ju ännu mer som det är små saker som tänker att men du vet, en sån här enkel sak som bara vi ser här framme på startplattan så går man omkring och sopar. Och det är sånt där som folk som gillar det här med dragracing har tillfört. Det är klart ni ska ha nya sånt där. Och jag vet att jag tror att Robin Norén som kör Prostock, våran regerande Europamästare. Men det är klart ni ska ha sånt där. Så det löser vi. Så det är kul. Och bland dem som vi brukar nämna också som hjälper till väldigt mycket i bakgrunden är ju Källan Transport. Jättemycket. Exakt. Nej, men man kan nämna hur många som helst och vi ska ju helst inte glömma någon. Men vi har ju inte namn på precis alla just nu. Men vi är tacksamma och jag tycker att vi ska tacka de som vet att de är delaktiga på många sätt. Gladeligen att ni är med på det här. Mycket varmt tack alltså. Jag vet faktiskt, jag tänker funktionärer. För att driva en sån här tävling, alltså storleksmässigt, det går åt en hel del käk. Och det går åt rätt mycket folk som bara håller på med den delen för att vi ska ha det bra. Och det är vi så här, man blir lite bortklemad och det tycker vi om, man blir gullad med ibland. Och mat, det är ju mannens väg till hjärtat. Ja, och det är så. Christer, har du lyckats fått någon information om ungefär? Jag tänker, nu har de har ju lagt ut pulver, det har vi sett och konstaterat. Men jag är lite mer så här, ska vi fråga om cirkus ungefär? Ja, jag går och kollar lite. Ja, vad bra. Då kan jag ta och spela lite musik och ta en liten... Jag ska försöka få lite vatten faktiskt.
Så, gott folk, vi är redo, vi har sanerat, vi har torkat lite olja and we are back. And we are in the qualification. Super Street Bike, Margot Schmidt and Jake Mikael are ready to rumble. Only 14 and 13th place for those two, and I will say they are not happy with that, and they got another chance right now to make some improvements in the qualification list. They're ready and they are going. Jake in the right lane make it really good. 124, both of them runs 6.97 in the right lane, 348 top speed. Great run up to the first place. Jake Mikael, of course. Margot Schmidt 707 and up to the fourth place. A really good run for both of them. Dimitros Kontarinis in the left and Ville Skinnars in the right lane. I think Jake showed us why he's one of the best drivers in Super Street Bike. 6.97. Oh, here we go. Yeah, here we go. Number Okay. one qualifier. Yep. Dimitrios Kontarinis in the left and Ville Skinnars to the right. Both of them are in right now in the ladder. No one is on the dangerous side, or we should say, I don't know what we can call it. 13th place and 12th place. It's quite safe. Dimitris now, okay, quite an improvement. Yeah. 0.2 of a second improvements to 7:21 now. Great run. Really good. What run. about Ville Skinnars? Now he keeps the 7.36. He ran 7.43 at this one. So he's slow, a little bit slower than before. Rudi Sorsis was outside in the last qualification round, wasn't he? And took himself in with a quite nice run for 7:27. Up to 9th place. Up to 9th place, yes. On the right lane. Here we go. Yeah. Daniel Donat Lenches. Only 12th position. Only 12. Yeah. I mean, 12 in this gang, that's good, but we used to see him a lot quicker than that. 121 and 60 foot. This is gonna be a fast one. Both of them. Oh, definitely Rudi Sorsi improves to 7:27. No, that's the best qualifying time. This is sorry, I switched them. Sorry. Yeah, something happened for Daniel on the right side. Yes, it did, yes. Strange. We're used to see Daniel go fast in every run with no struggle or anything like that. Okay, Carl Thomas from Great Britain against Simon Giardemania. How do you say that name? I don't know. I haven't got a clue. Giardemania, I didn't find it too bad actually. How about Simon? Yeah. Carl Thomas from Great Britain. Simon Giardemania from Malta. Yep. I think Carl Thomas have something going on, and 7:05. 7:05. That's definitely an improvement. Yes. Took him up to 4th position. Yep. And Simon on the right side, 7.61. He didn't do any improvements, but I think it looks quite good then. It's right, but of course he want to make it
faster times, better time. Okay, number 3 qualified right now, that is Agapidis Christos in the left I rein. think the name is Christos Agapidis. Oh, okay. For some reason. Okay, yeah. Might be. And Christos 705 right now. Matthias Bolin 703 right now. Oh, 200 of a second. Oh, yes. Between them, it's nothing. And problems on the right. Oh, problems on the left lane too. You know, Christos. Nothing happened when he let the clutch out. Okay. But disappointment. I'm looking forward for a 6-second run again. Oh yeah, so did I. So when leaving Super Street Bike for the second round of qualification here at the Summit Racing Equipment International, Jake Mikael is number 1 qualifier, 697. Matthias Bolin, a little bit of a surprise, the second, 703. Christos Agapidis is 705 in third position. 705 also for Carl Thomas in fourth position, and Margot Schmidt is fifth with 707. That is the top 5 of the Super Street Bike. And we will in just a couple of minutes move into the car side of it all, and that is Pro Modified. I think we have a list. Yes, we do. Yes, we do. Oh, I found the Good list. work. Good work. Pro Modified car on Stian Rusones. exactly 5.86. Anders Arneberg 591. Benny Strand 611. Yeah. Jens Lundgren 612. Åke Persson on the 5th place 6:45, and the bump spot at the moment is 20 seconds. Kim Christiansen with the Pontiac Firebird right now on the 16th place on the bump spot, and it's not that. And here comes a new guy. Well, definitely not a new guy. He's been but there for this event. He's been in this for. Bruno Bader is out there. We didn't see him in the first round of qualifying. I've seen him, but something happened, man. Or? Was it? Yeah, I think so. Well, he doesn't have a proper qualification time. No, but I'm pretty sure that I haven't seen him. He was out there, on the track, okay. yeah. But I don't remember what happened then. Anyway, he had a chance to make himself a comfortable place in the ladder. Oh yes, oh yes. And he's one of those guys who have run 580 something, maybe faster than 580, 570. Could be. We have a list somewhere. I couldn't find it right now. I think .584 is his personal best, yep. And a little bit interesting, he was actually competing in Top Door Slammer 2 weeks ago at Mantor Park and won that one. Exactly. Well, 796 takes him into an 8th position right now. Yeah.
he can sleep a little bit more relaxed tonight. He's definitely in there in the middle of the 16-car field. Yeah, but when you get a bump spot on the 22nd, I think Oh, that will improve this this round of qualifying, definitely. I can tell it's gonna be tougher to get in after this round. Bruno Bader is off the track. We got one spotter picking up something. I'm not sure that was from Bruno Bader's car. Could be. And here we go. David Vector in the left lane. Kim Christiansen in the right lane. And right now on the bump spot. 16.76. Yeah. Christiansen is outside. It looks a little bit strange then, but it is what it is. It is what it is. David Vector is currently 16th qualifier at an ET that I actually don't want to mention at all. Yeah, but it's more than 16 seconds in Vector's car. Absolutely. Oh yes. Also yes. in Christiansen's 20 seconds, it's now far off his normal performance. Yeah. Let's see if they have figured out the track and the track situation. Yeah. It was interesting to see. Quite a few of them has overestimated the track. A couple of them has underestimated the track. But probably they're tuned into it right now. Here we go. Vector struggling just a tiny bit, but puts down a 6:18. Takes him up to the 5th position. Kim Christiansen, 6:32 into the 6th position. Ja. Still not anywhere near a bump spot that we used to see. No, and I think David Vector, he worked with his car all the way down and ends with a 6.18, 352 kilometers per hour. But from 60 foot up to 100 meters, he have some big issues to keep it right then. But he made it, and he's now in the 5th spot. Here we go, Mats Eriksson on the left side with the Crown Victoria. Mikael Gullqvist. Micke Gullan Gullqvist at the moment outside. But the quickest one so far, that is Stian Rusonäs with a phenomenal 586. Yeah, it was a good looking round. In that round when almost no one else
succeeded to do a good run. I think Andres and him, he was the only one that made a really good run down the track. Yes. Oh, we're ready. Wouldn't it be really nice if Mats Eriksson and his team could make a really good event? Of course. Since it is his last event in that car at Tierp Arena. I don't know if you're gonna run the rest of the events. I think so. I think so. Yes. They're going for the whole series. I think so. I think so. Yes. But they're not going to retire from drag racing. We will be seeing. Micke Gullqvist 6:00, 383 kilometers an hour. So that puts Micke Gullqvist now in third position. Eriksson in the left lane 7.31 and up to 11. Yeah. And there was some he definitely problems. had his hands full there. Yeah. You have to drive that car all the way down. Yes. No, the team isn't retiring from drag racing at all. No. Both Mats and LG is going to step into stock, super stock. Going to be very interesting to watch. Olof Andersson coming up in the left lane. He's the and one. fast Freddy Fagerström with a 6:00. No, that's wrong. That's wrong. Definitely. I was about to say I missed that one. Yeah. Because I think that would have raised my eyebrows a little bit. Yes. Fredrik Fagerström is outside. Outside. Yeah. And Olof Andersson is on the one. He's the one on the bump right now. Olof Andersson here we go. who's going to take the left lane. He's on the bump right now, and he had run 11.43. Fredrik Fagerström only 12.52. Perhaps it's gonna help him to make a 5-second pass. Maybe. He had done it, but it was quite a long time ago. I think it was but I mean, 5.93 or something. A really good low 6. Yeah, and they know how to do that. Nice. Yes. Olof Andersson with a beautiful 57 Chevy. I don't really know what's his personal best, but I can read it's 6.16. Oh, okay. Yep. So if he runs a 6.16 today, right now, he will get the sixth place. Yeah. Let's call that an eventful run. An eventful pair. Yeah, we shouldn't laugh, but it looks. That was shocked. Incredible. Oh, that was definitely incredible.
how the hell did he make it? And without touching the walls, exactly. without crashing into Freddie. That was a scary one. That was really, I've never seen really anything. scary. I've never seen anything like that. Never. And I don't think it happens. He made a 360 right, you know, on the 60 foot, and he had Fredrik beside and didn't hit him in anything. I don't know let's put it I this don't way. even know if Fredrik saw him, because Fredrik ran 6.83, so he did a really good run then. I'm a little bit shocked. Yeah, so am I actually. So am I actually. That was one of the scariest thing I ever seen. But I can tell that Olof Andersson has seen anything right now. He's been all over the place, you know. He's been all over the place. Ooh. Oh, so scary. But that means Freddie is 9th? Yeah. No? Oh, yeah. Next car, that is solo run, by run for Michel Thoren. And Michel Thoren, I know, definitely a well-known name. Yeah. Usually in top of everything. He's now down to a 15th. With a very, very modest 938. Guys, find this out now. Well, we was talking about bump spots. Yeah. Do you know the quickest bump spot we ever had in Pro Modified? No. That was August 2025. Okay, and the number? 6:22. Oi. Oh, yeah. That's... Yeah, that's, oi. oi. That's the right expression, yes. It's a little bit different from now then. Yeah. Michel Thoren, personal best, 5.79. It feels good, it looks good, and I hope it's good. 5.82. Yes. Yes, and we have a new low qualifier. So it feels really good to see that after the last. Yeah. Ooh. It repairs a lot in our minds. 582. 383 kilometers an hour at the top end there, 402 meters out. 0 to 383 kilometers an hour in 5.8 seconds. That's exactly what Michel Thoren just did. And the new qualifying list looks like this. Michel Thoren number 1, 582. Stia Rusones 586. And then it's Andres Arnover. Ja. Still more to come. We got Åke Persson and we got... Åke Persson, right now in 9th position, 6:45. But we've seen that the track is good for a lot quicker runs. But as always, it's all about finding out how to do it, how to adjust everything. And some days... It sounds so easy when you see it. But sometimes, some days, the window, you know, the opening for the window is
quite narrow. Yes, It's a small opening, but when you find out, it's possible to go really good. It's possible to go 581, 82, 82, yeah, and 86. 91. 60, double Goldquist on the 4th place, Bennestrand 611, and I'm a little bit. Yeah, they are in the lanes. Great. Bergman all over the track. So is Åke, but he managed to keep it in the straight line and stops the clock at 6:37, which actually improves his earlier 6:45. But both of the cars definitely was struggling. Both of the driver definitely was struggling there. Yep, time to start up, gentlemen. You know, some worries and some thoughts and many, you know, you're thinking about many things, but yeah, it's as we said, it's narrow. It's been a couple of scary rounds, yeah, yes. I don't really like that. Jens Lundgren. Yes, on the left side with his Plymouth. I actually thought that was a Chevy. Okay. But so you can feel your heart beating now. Yeah. Great. Jere Rantanjärvi, he drives a Camaro. It's a Chevy, and he's in the right lane. And right now on the 12th spot, 7.13. Nowhere near his proper performance. Exactly. He's in the 5th second. He should be in the 5th second, absolutely. But I mean, Jens Lundgren, a 6:12 in the previous round. A 6:12, if I remember it right, he was second qualifier, wasn't it, after the first round of qualifying? Yeah. I think you had, you and remember. A very, very happy crew. Yeah, because it was their new personal best. Yeah, yes. Yeah. So let's see where we're going from here. Where we're going from 6:12. And Jere Rantanjärvi is way off with his earlier 7. And here it goes. 5.81. Jere Rantanjärvi 6:11. A new personal best again. And a 5:81 for Jere Rantanjärvi. Yeah. There we go. That is definitely in his range. And we have a new low qualifier. That's Jere Rantanjärvi. Michel Thoren is second. Stia Rusonäs is third. Andres Arnover is fourth. Micke Gullqvist is fifth. That is the top. So far. I think we have. Oh, I think we got 2 or 3 pairs still here. I saw Bennestrand and I saw Roger Johansson. Yes, here we go. To Nitro's car.
both Benny and Roger are running nitrous oxide. Exactly. Yeah. Huge engines with a lot of nitrous oxide. That's a good expression. It actually sums it up quite well. Mm-hmm. That's cool. Mm-hmm. Yeah, Benestrand has done good so far with the 611. I think it's a really good run. I don't know. Do you have the list here somewhere? Yeah, but 607. So he has. Oh, okay, but he's in the hood. Yeah, he's in the hood, absolutely. But how about the 5-second run? Yeah, how about that? Yeah, I think it's gonna be great for them. Roger Johansson, 703 only. Yep, yep. But that was a really troublesome run for him the last time. Yeah, and I hope he find his way to do straight as an arrow this time. And for me, as a Nitros car fan, I would like to see a couple of really good runs. But it's, I think, oh, no. Huh? Benestrand 610 improves a little bit there to a 610. Still didn't improve his qualification time. No. I think it was 6 before, but it's still in 6th place, and a 6:42 for Roger Johansson this time, but he was over the center line, wasn't it? It was pretty close. Pretty close, yeah. Between them, Mm-hmm. you know, in wrong direction. I don't mind if it's, you know, if they are close to each other over the line, but the center line, that's not correct. No. We talk about going door by door, you know, in racing, but that was a little bit too close. Too close, exactly. Too close for comfort. It was not his comfort zone then. So the two of the quickest cars are lined up here as soon as we have clear track, of course. Yeah. And that is Andres Arnover. That is now in 4th position. Yeah, he was in the 2nd place, but there are some guys who have improved definitely. And Stian Rusonäs in the right lane was the number 1 qualifier, is now 3rd. Okay, they need a new timing block up there, yes. Actually 2 new blocks at the top end there, in the middle on the center line. He hit them all. He hit them all. And who's coming down in front of the... Michel Thoren. Michel Thoren. Yeah. Here we go. I think they are happy, and oh yes, 2nd qualifier. All rights to be happy, and they made a really good pass down. You know, 5.82. And as we said,
2 center blocks for the timekeeping is needed. I know the guys are already coming up. We also have the tractor out doing a little bit of cleanup up there. I guess that the former blocks were more or less pulverized up there. But it is just a couple of minutes and we will go on to the last pair in Pro modified car.
Då är vi igång med det sista paret i Pro Modified för den här kvalomgången. Exactly, the last pair. Anders Arnover to the left and Sten Rusones to the right. Did you notice the burnout from Stian Rusones? Straight as an arrow, yeah. It's a really good, really good burnout. Yeah. And I mean, we're talking about the two guys that before this round of qualifying was number 1 and number 2. But they aren't now. I think they're itching to get it back. It would be. I think it would be fun. Andres, absolutely. He's been there before. Yes. Stian. Do you think he hit his limit the last month? I don't think so, actually. No, but now they're feeling safe in this car. They know what they are capable of. Exactly. And something tells me that they feel, they feel comfortable with have a 5-second running car, and now they can put some power on it. Andres Arnover 588, 588 and 594 this time for Stian Rusones. No one improves, but they do really, they are there. Yeah, exactly. They are there, yes. They are consistent, and they've done once again. I think Stian's cars, it's just sits on the tire, it feels safe for some reason. Yeah, it does. So, leaving Pro Modified, Jere Rantaniemi is now low qualifier, 581. Michel Thoren is second qualifier with a 582. Stian Rusones is now third with a 586. And I mean, he ran a 588 the last time. He is right there. Andres Arnover, 588 is fourth. And fifth is actually Micke Gullqvist. And 6.0. And let's look at the bottom of the ladder. Patrik Wikström is now on the bump. Olof Andersson is outside. Jan Brännvall is outside. And we didn't see Jan Brännvall this round. No. We didn't see Mark Herteveld heller. No, we didn't. No, true. I think it's an open story. The whole Pro Modified. This round, we see. I never seen so much happens. No. We true. have seen everything. It was actually very scary a couple of times there. And it was scary sometimes. Was it Olof that did the 360? Exactly. Yeah. Okay, here we go. We are into top methanol. And first out, that is Isak Lag. The Lag Junior is out here with his A-fueler. And it's going to be a solo run. Injected nitro. Injected nitro, yes. You have the possibility to drive with the blower, but not together with nitro. Exactly, and I mean a couple of years ago everyone ran methanol and blower. Yeah. Hence the name of the class, top methanol. But then someone found this little
different combination you can run, and that is what we call A fuel. You run nitromethane without a blower. And now I think almost half the field is nitro cars. Yeah, I think it's 50-50. Nitromethane. Yeah, could be. Yeah. Straight up in smoke, Yeah. exactly the same thing as the last time he was out. Yeah. I didn't see that qualification round in The top first methanol. round, no, okay. The top methanol round. A lot of power, a lot of clutch. Yep. Then, yeah, it's up in smoke then. Mm-hmm. Yep. Hampus Stavlund. Yeah, that is definitely something interesting, and I've said it before. They are the first one in Europe to go with the funny car and the A fuel combination, the nitro combination. There aren't so many of them in the US either. No. But and I don't think it was legal. It hasn't been legal for so long time. No, true. I don't know exactly, but yeah. But I don't know why really. But here they are, and I like that combination. Yes, I like funny cars. Yeah. Who doesn't like funny cars? Exactly. It's one of the favorites in drag racing. But unfortunately, we haven't gotten in nitro, funny car, top fuel funny car. No. We do have at Santa Pod. Exactly, in England, Yep. They have a series there. And that's fun, it's cool to see, and they're going fast, and they're really good at it. And talking about Hampus Stavlund and the Stavlund team, they have definitely said we are not going to rush this. No. We're doing it in small steps all the time, which I think is really intelligent. No, yeah, and they have started it, but it wasn't, I think for a month or maybe 2 months, they haven't even started it. No, true. But now they are on the track. And they have done something like 100 meters or something like that up in Gardermoen. Yeah, I think it's important to make Hampus feel, comfortable and safe in the car and everything like that. Before he puts all the power on it. Yeah, there's a lot of know-how, learning. Definitely. And you can see... and they can't really steal the setup from the dragster either, because they're not allowed to as much percentage of nitromethane. Okay. Yeah, but something I can, I can tell it's
if you're gonna race another car, then I will. They must have speeded up, you know, all the routines. Because it takes a little bit too long time before but the car understands. They're getting there. They're getting there. That was more or less immediately up in smoke. Yeah. It's a lot of power. It's a lot of power. Nitromethane. I think there's a big difference between a injected methane engine, you know. If you listen to them, top fuel car or a fueler. Yes, yes. They have exactly the same fuel in it, but they look. They sound definitely different. Yeah. Yes. It's the blow that makes it all. Yeah, and I think a fueler sounds, you know, harder, more like Per Bengtsson's The Beast. The Beast. Yeah. A little bit meaner. Exactly. Yeah. Okay. So as soon as we have clear track, that is going to be Tina Höst Nedregård. That is in 4th position right now. She ran a 5:62. Yep. And she runs an A-fueler. As well. Yep. Yes. And if we have the possibility, do you know if you and I can count? No, we can't. No. So that's why we can't even tell if there's a 50-50 in the field, you know, methanol or nitro cars. Well, it seemed actually, I thought for a moment there that it was going to be only Tina Höst Nedregård. Okay. With his A-fueler, but here comes Sandro Bellio. That is methanol and a blower on top of it. This is more, you know, how it's been forever. Yes, yes. Timo Habermann, the #1 qualifier, he drives the same kind of engine, but he done it in a dragster. So, Sandro. Oh, yes. Don't forget. I like the starting procedure of a funny car, you know, this kind of, you know, you have to rev it and have the hand on the brake, you know, and on the clutch. And you're definitely working for exactly. it. Yes. Into the stage, and you know, it's 10,000 on the RPM. RPM. It's awesome. And when you let the clutch, when the second gear, I don't know exactly, but it's not that much time when it's time to do the second gear. It's about tenths of a second. Yep. Tina Höst Nedregård in the left lane with her Maxima A-fuel dragster, qualified right now in the 4th place, 5.62. Sandro from Belgium in the right lane with his funny car, top methanol funny car, and he had 8.42. I think he will go faster than 8 seconds with that car, a lot faster.
think it's so funny. So we got a 5:53 from Tina Höst Nedregård and a 5:64 from Sandro Bellew. Yeah. I think Sandro shut off quite early. He did. Only yes. 310 kilometers per hour, and yes. yeah, and Tina in the left 435. It's more common, if you can say so. But it looks quite good then. Sandro Bellew, he made it all the way. But maybe with an early shut off, if you see in 1,000 feet, 302 meters, they had a speed 387, and then he let off the throttle and let off the throttle, yes, yeah. and only had 310 over the finish line. So he was, I think he was early with the shoots. He was definitely early with the shoots there. Okay, next up, Tony Bryntesson, second place, 4.5. One of the first to bring the A-fuel concept to Top Methanol Dragster here in Europe. Yeah, and A-fueler, it means he got an injected nitromethane, not with a blower or any pressure or anything like that. It's natural aspirated. It's you can tell the difference from this one to a top fuel dragster. Of course, there's a lot different, but the biggest is that this car has no blower on it. So the horsepower is not the same, far away from each other. But yeah, it's cool and it sounds really great. And I think Tony is going for the #1 spot. It's not far away, only 0.03 of a second between Timo Haberman, the #1, and Tony Bryntesson. What did you say? I think well, you have think about something. Yeah, I did. When we're doing the qualifying for Top Methanol, there is a minus 0.23 for the funny cars. And that means at the moment, Sandro Bellew is second. Okay. Yep. So we subtract 0.23. Okay, they don't do that in the machine. No, okay. no, okay. no. And someone could probably be able to do it in their head. Yeah, but I need I need a calculator to do it. Here we go, Tony Bryntesson. Yeah. And as I said, he's going for the top, there's not much between them. Oh no. Oh, no. This time. We had to paddle 5.58. Yep. Okay, no improvement for Tony. This time. No. And now something happens. Someone yes. Calculated. Okay, someone has calculated. Okay, it ends up with, when we leave in Top Methanol, I think, yes, Sandro Bellew is the low qualifier with a 5:41. Yeah. Yes. I thought it would go in as #2, but that was once again my lack of possibility to calculate in my head. One question. Yes. Before you go on. Yep. You told me that you can take 0.23 yes. from funny car. Yes. That's only Top Methanol funny cars, not A-fuel
funny car? I actually don't know. Okay. I actually don't know. Me neither. That's why I'm asked you. Well, I would guess so. Yeah. I think it was not only the engine. I think more of the body and the length of the chassis. You know, it's the biggest. The biggest difference between funny car and the dragster. Yes. So Sandro Bellio is low qualifier with a 541. Timo Haberman is second with a 542. Tony Bryntesson is third with a 545. This is a good one. Silvio Strauch is fourth with a 553. Tina Höst Nedregård is fifth with a 553. And that is the top 5 of Top Methanol. And that was the end of qualifying for Top Methanol for the day. And it will continue tomorrow on Saturday. We yes. didn't see all of them in this round. We didn't see Timo Haberman. Exactly, and Johnny Lag. We didn't see Johnny Lag. No, exactly. We didn't. But all the rest was there. Silvio Strauch wasn't there. No. No. No, I didn't. I say that. No, I didn't. I forgot it. Okay, what? But okay. Then we have to ask them why. I think. Oh yeah. Okay, that's we have one of the evening's activities. Exactly, just to have a little pit walk and watch. We are preparing for running Pro Stock. Pro Stock car. And I can see that we do have at least one new car. Okay, which one? Perhaps more. Simon Ekengren. Yeah, he's not qualified. No. Number 1 right now. It's the leader of the pack, or the reigning champion. The reigning champion. Robin Norén. Yes. 6.63. Jimmy Åhlund, second place. 6.6. 6. Yeah. And it means it's 300ths of a second between them. Between the one and the number 1 and the number 2 in the qualification. And on the third place, Stefan Anryd, 6.74. Rickard Nixon Sundblom on the fourth place. And then you have Mikael Malmgren, 7.79. Henry Riel on the sixth place, 8.02. And a little bit... Christian Sager, only 9.99. Oh yeah, I didn't see that round. Oh, troublesome, troublesome. Okay, yeah. And a quick brush off and a quick spray, and then we're ready for Pro Stock cars. And if you, it's Simon and Henry, Simon Ekengren and Henry Riel. First pair out. Yep. And it looks like we're pairing up Nixon and Sagelv in the next pair. That's a good one. It's a good one. Yep. You can't have favorites. No. We're not allowed to have favorites. Except in Pro Stock car. Because, heartbeat, not for the Chevys. For some reason. There's a white Mustang. And I like it. Yeah, so do I actually. Yeah. But don't even though it's a Ford, don't tell them out there. No, and don't tell anyone. That's the secret between you and me. Yeah, exactly. Looking at the European Championship at the moment, and tell us. Prior to this round, that is Stefan Anryd as number 1, Jimmy Åhlund as number 2, Mikael Malmgren as number 3, Robin Norén as number 4th, Simon Ekengren 5th, and Henry Riel. Yeah. Is there a big gap in the between the points? Let's see. Okay, yes it is. Okay. Well, we got 108 for Stefan Anryd. We got 97 for Jimmy Åhlund. Okay. We got 67 for Mikael Malmgren.
we got 51 for Robin Norén. And then 49 and 46. Okay, yeah. It's very interesting to see how it's... The development of this round of European Championship. This is the second... Yeah, the second round, yes. Yeah, we only have the main event at Santa Pod. Exactly. I think today it's the second qualification round. Yes. And the first one was Robin Norén, the leader of the pack. The leader of the pack. So if you count points, so it means that he had earned one extra. One extra, yes. Yeah. Okay. The quickest one, yes. Yeah. And then there is one bonus point for the quickest ET of the event. Okay. I think, and I think it's 1 point for the fastest speed as well. It's hard to get both ET and speed. That's true, actually. That's true, actually. It's definitely not always the same one. No, it's not with the exactly same tuning and setup on the car, because it's difference between all different tires, rear tires. Oh yeah. You got high speed and low ET. It's the difference between them. And let's put some rubber on it all. And just in a couple of minutes we're ready for Pro Stock cars.
Okej, folks. Samtidigt som vi har Team Sweden A-Fuel Yes, Tony Bryntesson. framför läktaren, så släpper vi på första paret för den andra kvalomgången i Pro Stock. Simon Ekengren som är ute för första gången i den här tävlingen. Det är väl ingen större fel på de där burnouterna, kan jag tycka. Nej. Att de går vänsterut är ju rätt vanligt tydligen. Det gör nästan alla bilar. Man ser att bakänden går lite vänster så här. Men ja, är det inte mer än så där så brukar man kunna rikta in dem väl. So, Simon Ekengren in the left lane. Yeah, in his dog start. Wasn't out in the first round of qualification this day. No. But here he is. Yeah, but I don't know why. Neither do I. No, I haven't asked anyone. I haven't met anyone in the Pro Stock team who can tell us why. Henry Riel with the Mercedes. Yes. He's been out for. Oh yeah, for he's qualified 6th. Yeah, 8:02. And nej, the chutes are out on the left, so Simon had to. That means that we're gonna watch Henry Riel as the one car from this pair. Sad. That puts quite a lot of stress on the Ekengren team there, the Samantha team. Henry Riel, can he improve 8:02? Maybe. And a little bit too much smoke there, and early shoots out. No, 8:06. 8:06 didn't improve. Oh, the shoots came up out for Simon there. Yeah. Too bad. That's always a little bit of a compromise. You do want them the wire securely into the chutes, but you don't want them too long, so it might not be enough to open them up. And obviously it was a little bit too short this time. Okay, next pair coming up. Exactly. And we do have the spotters out looking for that, if that smoke that came from Henry Riel might have been something that we need to clean up. They look kind of cool, don't they? They don't look upset in any way. No. I think there is a sign, and I think it's a thumbs up, and that means that we are ready to go. And Christian Sagelv in the left lane, and Rickard Nixon Sundblom in the right lane. Christian Sagelv in his white Mustang. I think it's one of very few Ford Mustangs. Bodies in Pro Stock. Yeah, okay. All over the world then. Okay, yeah. It's maybe two more who runs legal Pro Stock that, you know, the 500 inches. There's you can drive it in the mountain engine Pro Stock, but with the 500 cubic inch, something happens in the burnout. Okay, maybe it was I don't think it was planned. No, Nixon comes back from his long, rather smoky burnout. And here comes Christian Sagelv as well.
It did look a little bit strange, that burnout, I have to say, but it looks like the team is pleased enough. So Christian Sagel is 7th. Yeah, only 9.99. And Rickard Sundblom is actually 4th. 7.17. Yes. Yeah, I don't recognize Christian. Only 9.99. I think they have big problems in the first round. Oh yeah, they had. They definitely had. Yes. And this burnout doesn't make me feel better. It's not, it's not the routine for the team. You have, they used to do bigger burnouts, not that huge ones, but a little bit more than that. Yes. But sometimes it's waste of time. I heard a very, experienced drag racer say. It could be, but it's not for sure. Pre-stage on both cars. I will keep an eye on the left lane and see if there's something strange, but it looks quite okay. Yes. No, but I think he let off. Exactly. Yes. Early. Let's see, Rickard Sundblom. Oh, great yes. run, really great run. run. Oh, yes, 6:68. Rickard Sundblom now 3rd. Sending Andrew down to 4th. And an early shut-off for Christian Sagel. Once again. Yes. But it did an improvement, 9.38. But there's something. He hears, he can feel there's something wrong. Oh, yes. Yeah. Oh, yes. He drive that car so many times, so he can feel if there's anything wrong with it. Shut off, of course. Yeah. Let go of the throttle, yes. And next up is Mikael Malmgren with the black Pontiac, and he's run against the fast-looking Camaro from Jimmy Wallund. A 13-time European champion in Pro Stock car, Jimmy Wallund. It's hard to beat. It is. Yeah. And just to top that, he actually has won European Championship in Pro Mod as well. But did he do that same year? I don't remember. Yes. I made it, yeah. Both of them doing the burnout quite far ahead. And both of them far out of the track, let's put it that way. Plus the cars have done that for a couple of years and for a long time. And if you see when they do the burnout, they start at the 3rd year, and 4th, 5th, then they let it go, and because they want to have wheel speed, high wheel speed. Yeah. But still, they do a little twist to the left with their, with the tail. Yeah. All cars do that for some reason. I don't really exactly know why, but that is what it is. Yeah, they are ready.
problems in the left. Yes, but Jimma, what are you doing at 6:61? Yeah. And we got a new low qualifier. That is Exactly. Jimmy Åhlund. 6:61, 337 kilometers an hour. And Mikael Malmgren, a troublesome run. Just rolling across the finish line there. He takes the first exit out. Yeah, and I wonder, of course. I wonder. Yeah, okay. I wonder if Robin Norén, you know, how the thoughts are going. In his head now, Yeah, yes. he actually saw Jimmy Åhlund made a quite good run. 6.6 is not a record, but he's still the number one right now. And yeah, what to say? Stefan Andrid. Stefan to the left. VP Racing Fuels. Well, VP Fuels. Racing Fuels. It's actually Racing Fuels. It's all over the car. Yes. Yeah. Yep. Yeah, but Robin has the possibility to change, to go back to the first spot in this. He owns it, you know. Yep. So no mistakes, and I think he will make a match, made him a fight. You know, it's, as you told us, it's points. And they count everyone. Really nice burnout. We can see Robin's car exactly from the behind. And from where we're sitting right now, yes, yeah. yes. And he doesn't twist anything. He goes completely straight. Super straight, yeah. And it makes it easier to, you know, take them back to the starting line and do a really good stage. In Pro Stock, there's so many small things that counts, that matters for the adjustments or everything. And since it is one of the absolutely tightest class in all of drag racing. Yeah. Because of the rules, you know, it's 500 cubic inches. You've got a 5-speed manual gearbox, 2 carburetors in Europe. I think we're allowed to use EFI, but no one uses it now. No. We aren't there yet. Okay, at the moment, Jimmy Åhlund, low qualifier 6:61. Yeah. And can one of those guys beat that? Maybe not. No. None of them. None of them. No. There's something happened with both of them, and you can see early shut off. Okay. 848 Robin Norén, and now it's so. When leaving the last round of qualification for the day, when we're talking about Pro Stock car, Jimmy Åhlund is number 1 with a 6:61. Second is Robin Norén with a 6:63. Rickard Nixon Sundblom is third with a 6:68. Stefan Andrid is fourth with a 6:74. Mikael Malmgren is fifth with a 7:79, which is, So that is the situation when we're moving over to Top Fuel. Exactly, and we got Susanne Kalin in the left lane this time, and to the right Colin Miller. Colin he's from Scotland then? Scotland. I think actually that is the first person we have in Top Fuel ever from Scotland. Maybe. And last qualification round, Susanne Kalin did a definitely good run, and Colin Miller straight up in smoke from the line. And then we have
top door slammer lined up. And my guess is that we do have a competition directly after that. Yes. Så, då flyttar vi målet. Fast inte liksom riktigt fysiskt så, nej. Men vi flyttar det till 1000 fot. 1000 fot, alltså lite kortare. Det är 300 meter bra precis, va? Ja. Den enda klassen i dragresan som kör på den distansen, det är Top Fuel. Det koms ju av att det började gå så väldigt fort. Ja, det går i sluthastigheterna. Ja. Nu åker vi lika fort på 300 meter som vi gjorde på 400 meter när beslutet togs. Vi har ju mer att bromsa på. Det är så, ja. Exakt. Vi fick 100 meter till och det kan man ju vara tacksam för. You can hear the difference between an A-fueler and a top fueler. It's a little bit louder. It's definitely louder. And I don't think anyone on the grandstand can hear us now, but I mean, Susanne Kalin is the reigning European champion. Exactly. She's got the #1 on this car for a reason. Yep. And I think she planned to keep it. Oh, yeah. Yeah. She has done this for many years now, and I don't know if there's some problem for Colin Miller. He can't get it in reverse, but exactly, it is allowed to push it back. Yeah, exactly, but you can't push it in stage, but to take it backwards it's okay. Yeah, exactly. And we can see on the numbers, you know, Susanne Kalin right now the fastest one, but 6.56 isn't near what they are capable. No. If it's right, if anything is okay, we will see 380. Yeah, 4 second 380. Yeah. Okay, with a shadow on the right lane. Yes, sadly, we're not going to see Colin Miller this time. Yeah. Okay, let's enjoy Susanne Kalin, the reigning champion, European champion. An early shot off. Rolling up to the finish line there, making an 8:14. Do you think she felt it was on the way to go up in smoke there? Yeah, she's... Could have been, actually. Yeah, and something happens. I think there are some things on the track. Maybe, you know, on the blower there's a little... plate. Yeah. The pop-off plate. Pop-off. I think something happens. Okay. Something. I don't know exactly what it is, but something happens. And she started really good. 0.87 in the 60 foot, and that's a really good. That's a really good one. Yes. But then something happens a little bit. She goes 100 meters. 2.73 and 155 kilometers per hour, and something happens there. Yep. 200, she's off the track. Yep. Or the pop-off plate went there. Yeah, unfortunately, the team
for the team and of course for Colin Millar. I see they were so disappointed and quite angry because they have a shut off the engine, and why we don't know. And I think we're not going to be allowed to know either. Probably not. No. Top door slammer coming up. Exactly. And do we know? I think it's one of them, Zimmerman, with his black Chevy 57, and maybe I can't see anyone besides him. Ska man inte vara opartisk som speaker, Micke? Jo, det ska man. Får man inte heja på provstock-TV? Nej, jag vet. Men jag sa förlåt tidigt, innan jag sa någonting. Toppdårslämmer, får man prata svenska, va? Därför jag är här. Man kan prata svenska, ja. Det går bra. Jag tänker att ni sköter engelskan bättre än vad jag gör. Ja, så att, det vet jag tusan. Ja. Men vi försöker att prata engelska lite då och då, så får man fylla i. När det inte räcker till, då tar man till de här svenska orden. Och så får man försöka förklara vad man egentligen menar. Det var det jag fick göra i morse, eller förmiddags. Sen när jag håller mig härifrån när det är dags för fria och filmklasserna. Ska sopa lite grann. Vi såg att det poppade till där för Susanne's. Jag vet inte exakt vad det var som seglade iväg, men någonting var det, och vi gissade. Så, en sån här killgissning och säger att det var någonting som inte ville vara kvar på bilen. Nej. Helt enkelt. I och med det så slogs den av. Den stannade, eller ja, den gick inte fullt ut. Det är ganska fränt med Top Fuel på något sätt. Även fast vi inte har sett så här full pass hela vägen ända ner. Men på något sätt så är det, ja, det är helt galet. Ja, jag stod precis här nedanför och det räcker med att stå bakom för att känna. Ja, det blir lite, det är bra tryck i piporna på de där. Bra svung i grejerna, som jag brukar säga hemma vid. Det är också så här, det är svårt att förstå. Jag vet inte, i Europa eller USA, det skiljer ju såklart effekt. Men man har ju räknat på det där. Det är svårt att mäta effekten. Men man kan räkna på det, och rent teoretiskt så säger man att runt 11 000 hästar plockar man ur en Top Fuel i Europa under bra förhållanden. Och det är ju också, det finns ju ingenting man kan jämföra det med. Nej, jag tror inte det. Det är skadat mycket effekt. Okej, vi har klartecken, och det betyder att vi ska åka Top Door Slammer först ut, och jag tror han blir typ ensam i den här omgången. Jens Zimmerman. Kval 9, och då har vi en bumpspot på 8:e plats där Patrick Dubois befinner sig. Jens Zimmerman är strax utanför och kört 5.0. Han bör köra fortare än 4.55 för att hamna på rätt sida. Ja, och Patrick Dubois såg vi faktiskt inte i första omgången. Nej, jag vet inte om han är framme i den här svängen. Jag har inte... Jag väljer att vänta. Jag tänker att det vore ju mest rättvist mot han själv, så att han får liksom försöka köra om ett istället för att han blir... Och inte kunna påverka det själv. Det känns ju lite nesligt. Zimmerman i en Bel Air 5.0. Snabbast i klassen hittills Per Granqvist i den gröna kudan 3.87, och sen över Hannu Flink röd Plymouth 4.01. Kenneth Lingvall i, jag tror det är en Camaro, gulaktig 4.01. Anders Ed definitivt en Camaro, en blå sådan 4.08. Jim Bergström också en Camaro, fast av senare snitt med 4.23. Och vi har väl sett personbästa utav en hel del av de här. Ja, absolut. Det är jättekul. Granqvist, han har kört 3.87. Undrar om inte han har åkt. Han tror att han har åkt mycket bättre än så när han åkte. Inte i den här bilen kanske, utan han har ju haft en karriär i en annan bil för några år sedan. Det här är ju liksom någon form av återfall. Vi ska säga Jens Zimmerman 5.0. Jag tror att de har varit med på 4 sekunder någonting.
Kanske inte de lägsta 4 sekunders rundorna, men varför inte nu? Det skulle passa alldeles utmärkt. En vacker sensommarkväll på Tierp. Ja. Nej, det där blir ingen 4 sekunder. Då har man åkt väl... Jo, titta, 4.59. Hoppsan, det trodde jag faktiskt inte. Det är precis som att han tappar gaspedalen en bit ut. 1.35 på 60-foten och ja. Ändå 4.59 och 278 km i timmen. Han pedalar ju på 60-foten. Han tappar ju gaspedalen i princip. Ja. Det händer ju någonting där. Det är ändå fascinerande att se 1.35, 60 fot, 3.16 på hundringen, 212 km i timmen och sen 4.59, 278 km i timmen. Ja. Och då 278 km i timmen, det är ju, vad ska man säga, det är ju en bra hastighet med tanke på hur kort tid han verkligen hade full pedal. Ja. Det är mycket mos i den där maskinen. Kan vi väl gissa oss till. Ja, man blir lite så här då, om det hade varit en felfri runda, vad hade det gått då? Det måste ha gått herrejösses då. Alltså. Ja, då är man och drar där uppe. Han har ju bevisat att det finns hur mycket som helst att åka med. Anders Ed kval 408 mot Kenneth Lingvall, som ju inte alls har en gul bil utan han åker i en orange och svart. Mycket proper sådan, Camaro 68. Kenneth Lingvall kört 401. Jag tror att de är ganska nöjda med 401. De borde rimligen vara där. Och har man kört 401 kan man väl lika köra 398? Tänker jag med. Ja. Jag tror att om jag kollar mina fuskpapper för så var hans personbästa 401 med 9 på slutet. Och det är där han har åkt här också. Så en tangering. Det är bra. Då har man ju hittat ett koncept som funkar. För skulle han vara med och tävla? Nu vet jag inte riktigt. Det kan vi kika lite grann. Reaktionstidsmässigt så är han ju på efterkärken. Det går ju inte att vinna, går. Men 3/10, 0,34 reaktionstid. Han bör ju ha åtminstone 1/10 och helst bättre än så. Om man ska vara med och racea i en eliminering. Vi ska se då, Anders Ed 4.08, han har ju kapacitet, han har ett PB på 3.78, 3.80 någonstans. Och det är just Kenneth Lingvall han jagar närmast i kvallistan. Lingvall kval 3, Ed kval 4. Det skiljer på i tid 700 av en sekund mellan 4 och 3. Och där kanske då Ed är lite sugen på att ändra. Han har ju möjligheten, han har det i sin hand. Han har kapaciteten i den där bilen att göra det. Och det är ju bara den här lilla grejen att lyckas med det. De ser inte ut att ha det så illa de här som sitter på läktarna med solen i ansiktet. Nej då. Det är helt okej tillstånd. Lingvall går som tåget. Vad får vi för siffror? Vi har 3.98, 302 km i timmen. Kenneth Lingvall, snygg körning. Och Anders Ed går loss, han går ganska hårt mot vänster ut mot muren. Och då, han är ju så pass rutinerad så att han fattar att det här är ingen idé, så han slår av och rullar i mål, tar med sig 5.61 i den här kvalrundan. Men behåller 4.08. Ser vi 60-foten här så har ju faktiskt Ed bättre. 0.94 mot Lingvalls 0.95. Och det skiljer ju hästlängder. Ja. Nej, men ändå. Ja, nej, det är på siffrorna. Det är 60-foten vinner en hel del. Och ska man tävla på 201 meter, då måste ju allt stämma. Reaktionstiden, och helt plötsligt så har ju Lingvall mycket bättre reaktionstid. Nu är han nere på 0.1. Så nu dessutom så har han ju åkt en 3.98 som vi önskar. Då kan man ju bara... Då är han ju livsfarlig. Då måste man ju åka jättebra för att slå han. Det är ingen som kan... Det finns ingenting säkert liksom. Okej, vi får möta Lingvall, det är lugnt. Nej, det är inte riktigt så. Långt därifrån. Roger Nilsson då i sin svarta Thunderbird mot Jesper Stenberg. Stenberg som hade lite problem. Jag fick ett meddelande förut. Det kan vara så att kameran hade gått ner sig, men de fick skruva lite grann och kolla lite grann. Men de hade klarat sig. Okay. Annars hade de fått draget till Göteborg och hämta en gammal axel. Ja, det är väl också någonting att göra på midtbilen. Absolut. Roger Nilsson kval 7, 4.33.
Han åker också personbästa. 4.33 är väl det bland de bättre tider han har åkt. Stenberg 5.36, kval 10. Han är alltså utanför stegen. Just nu så är 4.55 som är, vad heter det? Bumpspot. Ja. På engelska. Och Stenberg har ju åkt betydligt bättre än 4.55. Tidigare, tänker jag. Så att... Ja, absolut. Men sen är det ju det lilla problemet att man ska få allting att stämma samtidigt. Spännande att se. Och som sagt, Roger Nilsson, det känns som att det är personbästa nästan var och varannan rundan ute nu. Så att får se om man kan leverera. Dessutom har de ju fått ordning på maskin. Förut han var ju lite trasig den där motorn. Hela Street Week bland annat. Och jag vet inte hur många burkar kylartätning det gick i den. Det var ju spricka någonstans och den tappade vatten. Men sen har han fått tag på delar och de har renoverat maskinen. Så nu är den väl tämligen rättvis. Och det blev resultat. 4.33, det skrattar vi inte bort på något sätt. Och sen långt ut mot muren på högersidan. Och givetvis så slår han av, men han slår av ganska långt ut. Så 4.32 får han med sig. Så där ja. Det betyder då att vi har en liten omkastning kvar i stan. Absolut. Ny bumpspot 4.33 och det är då Roger Nilsson. Då är han inne i stegen för tillfället. Vilka kan påverka då? Vi har Patrick Dubois utanför, vi har Jens Zimmerman i 57 och sen har Björn Kristoffersson i den svarta Camaron. Och jag ser ju inte riktigt om någon av de här står beredda. Nej, jag tror inte vi ser någon av dem faktiskt. I the staging lanes. Varken Patrick eller Björn. Ja, Jens Zimmerman, han var ju först ut. Han lyckas inte riktigt ta sig över den här magiska gränsen som, ja, nu är den på 4.33. Då var den på 4.55 tror jag. Sami Toivonen just då han där. Han är redo, rullar fram. Jim Bergström är redo i vattnet. Han väntar på att Sami ska komma in och göra sin procedur. Vad ska vi tro? Jag vet ju att det finns en sån här inbördes, inte mellan de här, mellan Jim Bergström och Jesper Stenberg. De slåss lite grann om vem som är först under 4 sekunder. Och det kan ju faktiskt vara så att Jesper eller Jim Bergström är redo för den. Han har kört 4.23. Och ja, det är 2 tiondelar, mer än 2 tiondelar, 2300-ringar. Det är ganska mycket tid att kapa, men samtidigt så vet vi inte, han kan ju sandbagga hela tiden och inte vilja visa Jesper Stenberg vad man kan göra egentligen, utan då är man redo för det nu. Avsluta fredagen är vi på. Avsluta fredagen och kanske vara den där lite tuffare killen som faktiskt åkte fortast av de där 2. Och det är bara fredag som sagt. Vi har inte bara en dag kvar, utan vi har 2 fantastiska dagar kvar. Exakt, vi har en hel lördag som vi ska kvala på. Och sen är det eliminering på söndagen där var och en ska göra upp om vem som står högst upp på pallen så småningom. Sami Toivonen i vänster som ju kör 4.29 och till och med Mats Appelgren var ganska glad efter den rundan. Så då ska vi se vad han kan göra åt det. Om man kan få Mats ännu gladare. I stage. Åker turbo både vänster och höger. Det gröna ljus har vi. Skakar lite däck för Jim Bergström, men han håller ner och går i mål på 4.09. Oj!
Det var en bra förbättring. 2 tiondelar bort. Det var ju precis som jag sa. Ja, och Sami bättrar sig också. 4.24.54. 277 km i timmen. Jim Bergström åker alltså 0,98 i 60 fot. Han har 4,09 vid mål och 284 km i timmen. Bra runda. Ja, och då om vi hade den där inbördes duellen så leder ju då Jim med nästan 3 tiondelar. Japp. 2,5 i alla fall. Och jag skulle ju inte tala om det på ett speciellt ödmjukt sätt. Nej, precis. Det ligger ett tidkort på depåplatsen när man kommer tillbaka. Jättestort, uppförstorat. Ja, nej, så får man inte göra. Eller ja. Ska vi se vad han är flink och Per Granqvist kan göra. Han är till vänster, också en lustgasbil. Den här låga röda Pryman. Eller Willys kupén, förlåt, ingenting annat. Det är Per Granqvist som kör en Plymat Kuda. Ja, Per alltså kvaletta, 3.87. Han nu kval 3, 4.01. Så att det är ja. När våran kval 2 för stunden, Kenneth Lingvall, kommer tillbaka framför läktaren. Supernöjd med att köra 3 sekunder förstås. Och välförtjänt. Per Granqvist alltså, som var kvaletta redan inför förra kvalomgången, då på 3.91. Vi har ju sett en tendens till att det är flera som har förbättrat i den här kvalomgången. Och en del har gjort det jättemycket. Vi såg Jim Bergström, han tog bort nästan 2 tiondelar. Det är ju omöjligt att göra för Per Granqvist, för då kör han en nytt Europarekord eller världsrekord eller vad man ska kalla det. Så fort har hon aldrig, alltså ta bort 2 tiondelar där, 67. Ja, nej, det tror jag inte. 66 är väl rekordet också. Ja, men nej, det gör man inte. Men några hundringar kan vi väl kapa den. Jag tänker det är väl 1 tiondel ner till Len Dells personliga rekord med samma bil. Är det så pass? Jag tror det, 3.77. Jaha. Ja, men då fixar väl det. Du har ju lagt in en order på det där nu, så det är lugnt. Bra strid då alltså, inbördes stämma. Men vi ska inte glömma bort, han är flink i vänsterbanan, 4.01. Exakt, och han har väl också en 3 på vågen, tänkte jag säga. Det är väl inte så långt ifrån. Har du åkt det tidigare? Ja, en 100-del. Det hade ju varit klockrent att göra det alldeles strax. Eller högerbanan. Verkligen, 384 räcker det till. Ja, och då är det ett nytt personbästa igen va? 312 kilometer i timmen på 201 meter. Se hur jävla glad han är va? Ja, nej, men det är väl härligt. Och vara kvaletta i runda efter runda och personbästa i runda efter runda. Det är Han är flink, 4.20. Men det var, han fick ju bryta lite grann i ratten han också. Den där bilen svarar ju upp på effekten, absolut. Men den var inte så snäll emot honom. Så det... Ja, vi får se. Och den sista klassen för den här underbara dagen där det har hänt så väldigt mycket spännande. Det är competition-klassen. Sista kvalrundan för den här dagen för Competition Eliminator. Och det måste ju vara ett perfekt avslut för dig Christer, du som gillar competition. Jag gillar competition jag också, som ja. fan. Och det ska vara alldeles ärligt. Competition, hur det går? Jo, jag brinner lite för den klassen. Ja, men det är härligt. Det är, och framförallt, jag menar, titta på topp 3 kvallistan. Där vi har kvalettan åker multikubiktumsmotor, bara bensin. Ja. 2:an åker massor med lustgas.
trean åker med 2,3 liters folkvagnsmaskin. Det handlar om att kunna plocka ut det mesta ur det man åker med. 4 åker lustgas, 5 åker turbo. Ja, så att det finns allt möjligt. Det finns allt möjligt. Ja. Och det blir alltså inklassat efter hur stor motorn är och hur mycket bilen väger. Det är jätteenkelt. Jeppe Bergdahl är han som är kval 3 nu, kommer fram på vänstra sidan. Inklassad i G Dragster. Och det säger mig direkt att det är en väldigt liten motor och blir inklassad i G. Är det inklassad i A, då har du en stor motor. Så enkelt är det. Och indexet för G Dragster, efter liksom massor med körningar i G Dragster, har man kommit fram till att en sån bör gå 10,3. Så det blir indexet för klassen. Och nu vet vi att han har 10,3 som index och han har åkt 9,74, alltså rejält under index. Och det tar honom till en 3:e kvalplats. Vi har Per Eriksson med Volvo C70 och då talar vi om C-Turbo Altered. 709 som index för den klassen. Ni kan se indexet nere på scoreboarden längst ner. Och för att vara i toppen, ja då måste man vara ungefär 1 sekund lite mindre under index. Det har varit det tidigare, men sen som sagt index ändras ju från år till år också, kan du göra. Det kan det göra, absolut. Absolut. Något år sedan så var de 1,2 under, men nu var det Niklas Häckelen 0,8 under, tror jag. Då kan vi snabbt räkna där att Per Eriksson i högerbanan behöver åka 6,20. Ja. Och, för att gå upp och vara kvaletta. Ja. Och Jeppe Bergdahl och vänsterbanan skulle då behöva åka 9,50. 9,50, ja. Och Per Eriksson, då slog du på sluttampen, så slog han av där. Vad jag kollar på Jeppe nu då, har 9,74 sedan tidigare och 9,81 nu. Och Per Eriksson som jag tyckte såg bra ut från jag hade en 60-fot på 1,08. Det bör vara bra för den bilen, va? Och sen om man släppte eller sen det ville det sig inte längre upp, det törs jag inte säga. Fabien Dubois, ett franskt namn i kompklassen, just nu kval 7. Och då A Dragster. Ja, A säger man att det är en stor dra åt helvete maskin i den. Och i en Dragster, D står för Dragster. Ja. Och då har man ett index på 7,48 och han har åkt 7,22, alltså 2,5 tiondel under. Och så har vi Jesis Smelewski ifrån Vilnius som ju åker den i sammanhanget lite udda bilen. Ja, en Corrado. Klassad i C Turbo Altered. Har ett index på 7,09, vilket vi kan se där nere på scoreboarden. Det är samma som Per Eriksson här i paret innan. Jajamensan. Och Jesse har ju en bit kvar ner till sitt index, som man säger. Oj. Ja. Fabien Dubois, den här gången lite långsammare än tidigare och en 7,95. Det är lite långsammare också än vad Jessis har åkt förut. Ja. Men han har en tendens att åka mellan 450-500 meter istället för 400. De 400, 2,33 metrarna, ja. Mats Hoffbrand, hur har det gått för Max Hoffbrand som vi har på vänstersidan? Han är kval 4 nu. Ja. Han åker ju B Nitrous, alltså lustgas. Han är hyfsat stor motor som han laddar lustgas i då. Och i och med det så har han ett index på 7,64. Men har åkt 7,09 så att han är en 6 tiondelar under. Högerbana Robin Sattler. Robin Sattler med den lilla Dragstern med en Cosworth-motor i.
som vi är vana faktiskt att se åka bättre. Han är klassad i F-dragster, det alltså säger att det är en naturally aspirated. Har ett index på 9,53, har åkt 9,30, men vi är faktiskt vana att se honom åka ännu snabbare alltså. Robin Sattler har vunnit många gånger genom alla år i competition-klassen. Kommer från Hanau i Tyskland. Vad hade du? 7.09 för Max Hoffman till vänsterbanan som bästa tid. Och 9.30 besatt i höger. Och 7.10, det får man säga en repetition för Max Hoffman. Det är en repetition, ja. Och 9.40, jag tappar en tiondel då. Robin Sattler med den lilla axeln. Mer turbo. Roger Forsström klassad i D-turbo åter. Antingen en lite tyngre bil eller en lite mindre motor. Något av dem är det. Jämfört med de andra som åker Volvo Turbo där. Per Eriksson där och som jag såg även EDRC, va? Just det. Ja. CTA. Gidde åker lustgas. B Nitrous Altered har gjort den med den äran. Så pass att han är kval 2 efter Niklas Heikkilä. Och det har väl många gånger, inte alltid, men många gånger så har det varit final mellan just de bägge herrarna faktiskt. Niklas Heikkilä och Gidde, Gideon Liljegren. Gideon index på 7,64 och åkt 6,96. Försökte jag vara snabb i huvudräkningen, men det var jag inte, så jag låter bli. Ja, jag kände precis samma sak. Ja. Och jag är inte ens bra på morgnarna och nu är det faktiskt, har det varit en lång dag, så nu struntar jag i huvudräkningen. 0,68. 0,68 under, ja. Ungefär. Ja, men nu ser det väl bra ut för Roger Forsström med vänsterbanan också, va? Jajamensan, för bägge två faktiskt. Jättebra. Ja, en bättring Gidde. 6,95 på Gidde den här gången. Men det tar honom inte upp och spöa Niklas Heikkilä. Han är fortsatt kval 2, men en förbättring definitivt. Här med Roger Forsström, 6,87. Upp på kvalfemteplats. Upp till femte. Utmärkt. Kul. Äntligen fick de till. Först igår var det problem att komma av linjen. Sen lyckades de väl med det. Då kom problemen längre ut. Men nu såg det väl ut som nu att var det hela vägen upp alltså. Ja. Jag gillar ju de här lite mindre turbosnurrorna. Så jag tycker det är jättespännande med dem. Skön sång som man brukar säga. Ja. Men då har vi Niklas Heikkilä i vänsterspåret, kvalettan. Åker en sån Mountain Pro-stock-motor. Jättestor maskin i den Pontiac GTO'n där. Och så har vi Raine Kitonen i Ford Torino. Ja, det är väl en udda bil i dragresesammanhanget. Åker A Turbo Altered. Från Kellokoski i Finland. Bästa tiden så länge 7.12 för Raine i högerbanan där. Jag funderar på A-turbo, då är det en ganska stor maskin alltså. Då är det en ganska stor maskin i den bilen. Niklas Heikkilä, kvalettan, har åkt 6,57 på 7,37 indexet. Kan han förbättra så här sista skälvande minuterna på fredagen? Här på Summit Racing Equipment Internationals. Och kan Raine Kitonen göra någonting åt sin 712? Han måste ju faktiskt ner på åtminstone 660 körningar. Om inte mer. Avslag för Niklas Heikkilä när det börjar drifta lite höger och vänster där uppe. Raine Kitonen förbättrar rejält, en 708. Från 712 till 708, har fortfarande en bit kvar till 676 indexet, men 316 km i timmen, ja. Tog det upp honom någonting, hör du?
Rainer Kiitonen. Kvaltia, det tog nog upp henne en plats där, tror jag. Om inte eventuellt 2 platser upp. Ja, och precis som Rainer Kiitonen så åker ju då Mikael Westberg med ATA. Ja, Turbo Altered. Och Alter, det är ju egentligen en gammal förlegad, men det är bil. Allt som inte är en dragster. Allt som inte är en dragster blir en Alter. Ja. Ja, och vi pratade mycket personbästa här i Top Pro Slammer tidigare. Även Micke Westberg har presenterat personbästa tider på 400-ringen. Vad han åkt? Han åkte en 6.35. Ja. Men han har ett index på 6.67. Alltså det är ju 3 tiondelar under. Ja. Det är bra. Det är imponerande. Vad har vi nu då? Vi har 4.02 på 200-ringen. Det är 6.10. 380 km i timmen för Mikael Westberg. En ny kvaltrea i absolut sista körningen ut för fredagen. Ja. Mikael Westberg upp till kvaltrea på en 6.10-körning. Och 4.02 på 200-ringen är 4.02.66. Det är ju nästan i banan presterat som bäst tidigare också. Kan vi gissa på en stor näve i luften från Nick Eklund och teamet bland annat. Så när vi lämnar competition för den här dagen. Niklas Heikel är fortsatt kval 1. Gidde fortsatt kval 2. Ny kval 3, Mikael Westberg. Nerpetad Jeppe Bergdahl. Max Hoffbrandt. Och på en, det var kval 5, vi stannar där. Och vi tackar för en minst sagt annorlunda och spännande dag. Vilket sätt att avsluta den här dagen på. Jättefränt. Hörrni, vi syns imorgon. Vanlig tid ungefär 8.30 är det väl 9.00 någonstans där. 8.30-9.00. Hörni, tack så hjärtligt för idag. Sköt om er. Besök gärna och gå en liten sväng upp i depån. För alltid öppen depå dragracing och racerna är vana vid att svara på frågor. Låt bli honom tokmäcka, men annars så är det hjärtligt välkomna att ställa frågor. Man kan alltid försöka. Ha det gott.